Hej och välkommen till Penser Bank och vår temadag Mjukvara. Vi har en gedigen dag framför oss med en lång dag presentationer. Vi börjar med XM Reality, fortsätter med OneFlow, sen så kommer Iristi presentera, sen är det lunch, sen kommer Lime Technologies, E-Education Albert, Fingerprint Cards, Bayer Group, Sensus Gato, Sign Up Software och vi avslutar med Physitrack. Det kommer bli en spännande dag. Vi kommer få höra mycket nyheter. Så stay tuned och varmt välkomna igen. Vi börjar med första presentationen 9.15.
Hej och välkommen till Penser Bank och vår temadag Mjukvara. Jag heter Marcus Almerud och är analytiker här på banken. Idag har jag med XM Reality och Andreas Johansson som är Chief Business Development Officer. Welcome, Andreas. Thank you, and thank you for that introduction. I'm very happy to be here and to present XM Reality. I will start off with explaining a little bit about why we're on the market, what we do for our customers, and how we help them. So essentially, what is the product, and continue to explain a little bit about XM Reality and where we come from, the market, and also what we've been up to and what we've been doing the last few months. So let's get started, huh? Our company does something that is called remote guidance or remote assistance. It depends on who you talk to. But essentially what we do is we help companies solve problems remotely with augmented reality. It is a software as a service solution. So you buy licenses and you can have the video, get your help, and support whoever is out there in the real world from a remote location. So what does this mean for the customer? So essentially we get faster response times. We have customers noting down that we have 30% faster response time, faster resolution to problems, 50% less errors. There is more efficient knowledge transfer. You don't get as many faults when you have something consistent in transferring knowledge as a video and explaining it correctly. You get an optimized resource utilization, so your people, your field service engineers don't have to travel as much. They can actually handle more customers per time, per hour. And of course, there's a decreased environmental impact. The carbon footprint decreases with less travel. And just thinking about the energy costs of today and what's happening in the world, of course, this is going to be increasingly important for companies. Yeah. So what does the product consist of and how does it work? For you who don't know XM Reality, try to imagine someone standing in front of a machine or in front of a problem. There may be an engineer, they know how to do most things, but they're generic. They don't know the details of that machine maybe. They need help. And instead of having someone travel from a location far, far away, you're in Sweden, maybe the expert is in London. It's going to take him half a day or a day to get there. We set up a video call to do that, but it's very, very different from a standard video call. A standard video call is focused on your face-to-face communication, right? And this solution is focused on the problem. So we both see the same video, we both see the same problem, and the expert can, from his remote laptop or mobile, if that's the case, in his workplace, wherever he is, even in an airport, help and connect with that person who is located close to the problem and guide them. And we also, of course, have a lot of tools around this to help them guide. So you can, of course, freeze the image and draw on it, explain things while pointing. You can also insert tools. So you can insert a wrench or whatever tool you need to do and show them with your hand what moment and what you're supposed to do. So turn it left, turn it right makes it very easy if it's a noisy environment, or even if you have issues, as I have maybe sometimes, to what is left and what is right. Explain that easily to people visually. It comes very natural for us as humans to understand that. Of course, you can take snapshots for the record. And of course, you can share images. So you can share if you have a specification or a schematic that you need to look at that will help you guide whoever's on the other side to solve the problem. Okay, that's the short explanation of the product. There is a lot more to it, but of course, we'll move on and look at a little bit of XM Reality. So XM Reality, in brief, was founded in 2007. It came out of research from the Swedish military. We started making even smart glasses and, of course, the software that came with that. Went public in 2017. And has now turned into a true SaaS company, so software as a service. We do not sell any smart glasses anymore. We do sell a little bit of support hardware to do the pointing and the illustrations with your hands, right? We call that hands overlay.
So a little bit of a tool to do that, basically a web camera on a stick. We have 2 offices. Our headquarters in Linköping here, south of Stockholm, and an office in Dallas, Texas, in the US. We're 42 people today, and about 50% of our resources work with technical development. And to me, that is very important, because when I talk to my customers, they need to know that this is a product that is viable in the future. And to do that, you need to have development. You cannot stand still. This is vital for any software company, I think, to have a product that's also future safe. We have 85% of our sales in 2021 is software subscription, so it's really going in that direction. It's even more this year, I believe. And our gross margin is around 90% in 2021. We have won some awards. Of course, we're proud of that. So we won the Best in Show Augmented Reality Award in 2018. And this spring, we won the Best Repairs and Maintenance Innovation at House in Digital in the UK. So this, I believe, was in January or February this year. And this also shows that we've been active in the UK housing market. And of course, they recognize that. They see this as a good solution for actually helping out in housing, in facilities. So if someone has a problem with a leaking pipe or with a fire door that needs inspection or whatever it may be, and they don't actually have to go there, or at least they can check what it is and get the right tools and the right things and the right person to go there and fix it. Our customers are often after safety and security. They want it to work. They're selling this maybe even, or reselling it to their customers. And of course, we offer what we call branding or white labeling, which means that when you do make a call and send a call link to someone that needs help, their logo will show up. Okay? So it's very vital and very important to them to have what we call service availability. It's basically the uptime of the service. And currently it's still at 100%. This is of course vital for our large customers. And going into the customers, we're actually very proud to have some very, very large names out there. To date, we have more than 125 customers. We're active in more than 60 countries over the world. So a lot of times, maybe we've signed with a customer that has 180 factories around the world, and they use it basically all around the world. Of course, it's being used in also the gray areas, but that's mostly for calls being made to that area then maybe, or around that. So these are the countries used, more than 60. And you can see on the right-hand side of the image, of course, some of the large customers that use our products. Most of them are white labeling it, so most of them are actually using it with their logo on the software. Okay? And of course, the market is moving. If you look at the market trends moving forward, they're predicting a lot of growth in this area. And these are just 2 numbers. We looked at the Mordor Intelligence in 2021. They predict more than 56% growth within the cloud-based augmented reality remote collaboration software market. And the Grand View Research predict more than 40% in the overall augmented reality market. So of course, this is very nice to hear, very nice for us. This is where we're operating. We see that the companies need this, and we see that companies will purchase more of this. Looking into that, what do we do to meet that market and find that market? I know we've talked in the past that we're wanting to expand in the US, and this is now done, or it's ongoing, I should say. We have set up a team. We have more than doubled our sales capabilities in the US. And I believe, and we believe, that this is the world's largest market for these kind of systems, and a highly industrialized country, right? We have a new manager in place as of January 2022, Tim Couple. He's the new president in the US. We have also set the company up, so the incorporation, the Inc., as we call it, is set up as a profit and loss unit starting January 2022. And their job now is, of course, to focus on where we're most successful, to start there at least. So they're focusing on the field service market, where there is a high demand for this, obviously. You don't have to travel, you don't have to go there.
Of course, this is not the only thing we're doing. As I mentioned, the development is important for us. And since July, or actually in July we launched it, some significant and for us fundamental changes to the product. There's been a lot of things happening sort of under the hood, what we call the back end. So you have a client end where the user sees, the interface the user sees, and you have the back end which actually connects the call, kind of the switchboard if you like. In the end, it's an end-to-end encrypted call. But what we've done is instead of just having the normal call, we've added tools. So we've added the ability to schedule your calls so you can have and step-by-step instructions. So you schedule your call and you can go through an inspection or audit and make sure that you do this with consistency every time. And afterwards, you can produce a document, a PDF, and export the images and export the steps that you've taken and the results from that audit or inspection. And let's look at that a little bit more in detail. So this is the window that comes up when you have the system installed on your screen, right, or on your computer. You still have the same tools as before. So you have all the pointing, you can freeze the image, you can record, and you can save the images, you can show specifications and so on. But the idea here is that the person guiding the inspection or taking care of the audit can help and make this clear, so the instruction can be shown at the very top of the screen. You can see that in the window, and go through that step by step. Write down what the results were from that step. Save the images that you need to save, and once the call is concluded, you push a button and you save the report. And if you've worked in an industrial company, you know that it's important to save those reports because in a few weeks, someone's going to check on it and make sure that you've done what you should for consistency and for compliance, of course. So why do we do this? Looking at the old software, the software that we had in June, it was mainly focused on the ad hoc solutions, the support errands, the maintenance, right? Something happens, you make the call. Intermittent problem resolution, basically. So if you look at the company core process in the industry, and this is sort of a generic process. So going from sell to some kind of definition of a product or design, to the supply chain, getting the tools and things that you need to produce a product, and then in the end supporting it. Now, with the addition of these planned instructions, we're opening up more process areas where we can actually help companies. So for us, that means that we can go into the supply chain, supplier quality. Buy-offs in an industry is important, right? If you want to take it back from China or wherever, you need to make sure that it's really the right stuff and just doesn't break right away. So do that, and do that consistently with instructions. We can also go into the production area. Of course, we're there already, but increase that and also go into the training of new staff following these patterns. And just to brag a little bit, of course we have to in this situation, right? Talk to Dodge Industries in the US, and in August 2022, they had tested this, of course, and they're just amazed by it. So they basically said the new product is stellar, saying to us, it's really, really nice, it's really, really good. We basically love it. And of course, we want to quote them on that. If you take the other dimension, so going from the use cases of where we are and what we're used for, and I'm just throwing in some names here of where the product is used, but looking at these use cases, before we were focused more on the troubleshooting and diagnostics, obviously. We were in product training, a little bit of inspection, and commissioning. I know Northern Machinery started up a project to actually get a machine park going in China remotely. So they were basically online the whole time from Sweden doing this. But now we're also opening up a better use case for the acceptance testing, the audits, the inspections, which we've just touched upon in the past. So the market is really opening up.
I'm not going to go into all the use cases in the companies. There are many, many examples, and I think the sky is the limit here. Recently, we've seen a lot more interest from inspection companies. We have companies looking at, especially within facility, they need to check that their apartments are okay before a tenant moves in or before you move out, to make sure that everything is there. And you can actually do that remotely. Some tenants don't even want to let you inside to check on your broken fridge or whatever it is. So there are a lot of integrity issues here as well when you're talking to a business to consumer market. We sell it, of course, to customers, but in the end, the consumer uses it. So rounding this off a little bit, just to frame it, why do companies choose XM Reality? Well, of course, the base and the foundation is the powerful guiding tools. They need that to help their customers. They need that to help their consumers. But we have really focused, and this is the feedback that I get a lot when I'm around, the software is easy to use. And we put a lot of effort into this. This is really the core. It is hard to make a product very easy to use. It is hard to make a product intuitive. We put a lot of effort into that, and our customers recognize that as well. When you make that call, when you send that call link to someone who doesn't even have the software installed, it will start up and work, and then you need to intuitively understand how that works on your smartphone. And that's very, very important to get it to truly work with the consumer market. You can get started immediately. Actually, you can go online, type in your email address, and you can have a license within minutes. It's very easy to get started. Of course, our enterprise customers want to discuss contracts and sign a contract first. However, they can get started once it's signed within minutes as well and just set everything up. Very easy to use. And the last point, of course, it is enterprise grade. It is made for large companies. The availability is there. The security is there. It is encrypted. It is end-to-end. We make sure that we onboard our customers diligently. They need to have that security as well to make use of it and to feel safe when they're doing an investment. And for them, the investment is not just a software license. It's actually all the training of their staff, changing the way of working. And this might be the difficult challenge for them or the bigger challenge, but it's actually something they need to do. And then if you look at the stock market or investors, shareholders, why still invest? Well, of course you should, but just the message here, what is it? We are set up for growth. I mean, looking at what we're doing, we are growing our customer base. This is clear. It is slowly growing. It is picking up. The US market, XM Reality Inc., is set up to really take off. We see the pipe is growing. The augmented reality and remote support market will grow. All the numbers are there. And even though you might have issues with the current crisis going on in Europe and the energy crisis, some of those things you can actually argue the other way that, okay, you need to save money, you need to be more environmentally friendly. Okay, these tools will actually help you. XM Reality will help you. And of course, we have, with our product development, increased our addressable market. 2 times, 3 times. You can argue 2 or 3. It's still a lot larger. And we're getting a lot of traction on that. So our vision, it should be like being there. So thank you for listening. Thank you very much, Andreas. Super interesting. It seems like XM is on the verge of something. I mean, you're on the brink of something new with coming with a new product, etc. And let's maybe we start there with the new product and dig into it a little bit and maybe expand a little bit on the differences between the first one and the second version, because it's and maybe tying into that how, because you're also moving up the value chain or moving up the chain within the company, going from just the maintenance part up to the core operations. So maybe talk a little bit about the differences. Yeah, so I mean, obviously we've looked at this for some time, and we see that, okay, we're part of the last part of the supply chain or maintenance or whatever. This is not the largest part of a company. That's not their core maybe, but they have to do this because their customers require it. They need to deliver a service. But if you look at the core of the company, they're actually producing. That's where they spend a lot of money. They buy a lot of things.
90% of a company, in some cases, is what they buy. They buy so many things. And of course, you need to make sure that this is correct. And you have a lot of people looking after that. And you install a lot of systems to make sure that that happens. So being part of that process means that you're part of the whole value chain for the end customer. And of course, that makes the whole case for buying the XM Reality a lot nicer. You're not just part of a little director of maintenance, but you're actually part of the whole company. And what are the key features, I mean, that made you or enabled this move? So first of all, it is a major move for us, rather than just having a simple video service with some lay-on, which is layover, which is complicated in itself. But actually setting this up and making it easy to follow, making it easy to start. So we've set up 25 or 28 different use cases from the start to begin with. You can easily open up that, start your instruction set, go through step by step, even add your own instructions. And really thinking that whole process through to make it easy for a supplier who hasn't worked a lot with this before, do it. And if you talk about maybe the barriers to entry here or the difficulties in doing this, how difficult is it to do this? That's one. Is it anyone else who's doing this today, or is it a feature which basically doesn't exist and you're just breaking new ground? Of course, there are people who have instruction and step-by-step instructions, but not in the combination as we see it like this, making it a complete tool. So that's the first thing. The difficulties the companies face and that we might face coming onto companies is I don't think so much as installing the software. That's an easy process. The big process for the companies is actually changing the way they work. And now going through and after the pandemic, this is something that they realize, okay, we actually do need to change. We actually can benefit from this. So we're actually helped by this pandemic. It's sad to say, it's a horrible thing, right? But it changes the way people think. And they realize you can work from home. It's more natural to work from home now than it was 2 years ago. And you can actually do remote inspections in a better way. And looking at the companies ahead, anyone wants to save on money or be more efficient, which is, well, the industry I come from in the past, you really needed to think through. You should come up with ideas to be more efficient every year. This is one of the greater ideas because it's a quick return of investment and easy to use. And if I look at, you're now moving, like you showed this chart where you were moving from the bottom end of the value chain, supply chain within the company and moving up, so to speak. But if you look at the new product and you look at feedback, we'll come back to feedback overall, but are you mainly targeting the upper end with this new product, or is there also interest from the maintenance part? There is a huge interest from the maintenance part, and that might be our way to get into. Yeah, of course. Because when you do maintenance, you also want to make sure that you do it correctly. And we can talk about proactive maintenance, so actually going through a process or a procedure to make sure that the machine is not going to break, rather than looking at it when it's broken. So, of course, there is a huge interest there already. We see, I talked to a company the other day, which is within facility doing inspections. They're very interested and want to promote this internally as well. But I also see that that is just a starting point. A lot of companies see that, okay, you have these other functions. Great, I'm going to talk to my quality guy because he's doing quality audits all the time and they need to travel all over the place. And it's a problem for them. And we're now solving that problem for them. And if I come to you as a customer, I work at ABB and I'm on the shop floor and I contact you and I want to buy your product. Am I then now buying the new product or will you sell them in parallel and I can choose? No. This is all the same product. All these features are available from day one to everyone who has a license. Okay. So it's all the same product. It's just additional features that you can use. Okay. And all the instructions are also available from the start. Okay. And if you look at the customer feedback, you've been out seeing a lot of people. This version was released fully in June. Late June, July. There around. And you've been visiting a lot of trading fairs, etc., seeing a lot of customers and marketing this product. What is the feedback? And if you look at the existing customers versus new customers, how would you say, is there any difference?
How is are the old customers waiting for this product to renew, etc.? So what's the... As you've seen from the list of customers we have, it's quite spread out. It's quite wide, and the reaction is very different. So some customers, yeah, maintenance, I'm not really into that, until they actually see that we do these inspections. Then the light kind of turns on. It's like, oh, right, I need that. That is a good thing. Okay, talk to me. And we set up a meeting, we set up a demo, we show how it works. Other customers, this is just the start. So we really go from doing maintenance and then come into supplier audits or move up the value chain within the company because they already have an agreement with us. It's easy for them to just grow within the company. So it really depends on the company, how they act and who they are and the active people within that company. But initially you see this, it's not just... I mean, you actually see the interest and you get feedback and you talk to people already within, I mean, further up in the value chain. So for me, I get a lot of energy meeting customers, right? I mean, that's my job in the end. But it's really nice to see that light turn on in a customer when they really feel that, oh, wow, this is great. I can actually use this. And these new features definitely help. And we have more customers having that experience when I talk to them. And maybe starting with the market. So you're talking about you have a 2x on the market size, which seems on where we are today. Yes. On where we are today, which seems a bit cautious. Is that the right way to express it? Yeah, we don't want to oversell it, right? I mean, it is a public company. And we want to be honest and truthful with what we think. So yes, they're going to have a lot of licenses here, but it also depends on the company. What do they look like? How much stuff do they buy? Are they more in the production and supply phase, or are they more in the maintenance? There are some companies that only do maintenance. Of course, we're not going to do a lot of licenses in the supply chain there. So it really depends on the company. But if we look at the whole and try to assess our customer base, today we see that it's at least twice the market. Okay, and just the payment model when I come to you and I buy this product, do I pay a monthly fee? Do I pay per the number of times I use it? So how does it work? It is a pure license-based software. We don't charge for the number of calls or the links that you send or anything. So it's really a yearly subscription. So 12 months upfront payment, typical software as a service solution. Yes. Okay. And coming back to the pandemic, so because this is interesting in terms of it's a behavioral change that has happened. And I've seen that across many other companies as well. So maybe describe that a little bit. What happened when you came into March 2020? How did the talk with your customers change? And now that we're getting out of it and hopefully, and you know, people are getting back to the offices. How much of it do you think has stuck? Because it's habits which are changing, right? But they could change back. So how are people thinking? Or how are people discussing when you meet and talk to them? So first of all, it's hard for me to compare because I wasn't with the company in 2020. I only started 2021. But just looking at my boss, and he's going to hate me for this afterwards probably, but his way of thinking was that you need to be in the office, right? And now, this is not possible anymore. You have to allow people to work from home. It is about flexibility. It's the modern way to work. Now, people in maintenance and support, they know this already because, of course, they're all over the place trying to help people out. And doing that remotely is so much more easy for them. You don't have to. You can reduce your travel with 50%. But this really is a change fundamentally in how we work. And I think that's going to strike through in all these other processes as well. I mean, most of us can go to ourselves. Yeah, it's very convenient to work from home. I can be more efficient a lot of times. I can focus on my problems. And this you can do remotely, obviously. So knowing that and having that in the back sort of your head means that you're also looking at solutions to do things remotely at work. And this is what we see. And people are actually looking for this now more actively and trying to assess how can I use it in the best way. So it is opening up. I think the pandemic, speculation now, obviously, but I think the pandemic created a little bit of a burning platform. Oh, we need something to do remotely. We're not even allowed to go there, right?
Now they're more thinking about, okay, how can I utilize this in the best way in my processes? So we're more becoming a standard operating procedure. Okay, first you maybe talk on the phone, then you open up an XM call. Then a few steps later, you go and travel. And would you say it's, first of all, it's different to here because you visit many different regions. First of all, if we talk about it's one thing if you have the workers wanting to work more from home, another thing them being allowed to do that, so to speak. Is this change across the companies usually? And does it differ from region to region? Oh, that's a difficult question to ask. I think it's very different. I think it's more into the core of the company than the region. So there are companies in Sweden where you say, no, you need to be in the office. And there are companies in Sweden where you say, no, it's okay to work from home. And I think you have that in most countries, actually. But it also depends on what you work with, right? If you have a factory, you can't really bring the machine back home. You have to be there, obviously. But the support can be done, and also a lot of the office work can be done, and the audits and the inspections can be done remotely, obviously. Let's talk a little bit about US. Because you entered US, but you expanded into the US, and you had a new manager from January. And you've hired a lot of salespeople in the US to try to expand into the region. How is it going? And what is the feedback? How are you progressing? How are you making way? So they have signed a few deals already. Small one, relatively small one for us at least. But they're growing, and we can see that the pipe is growing. And above all, the interest is there. And I was over actually in Palm Springs on the field service event. Myself to help them out, and we can see there is a huge interest in our product, and then going and seeing these people again the next time and getting reiteration on XM Reality is really important. So there's traction coming. There is a huge interest, and it's a big country. Yeah, it is. Yeah, sure it is. And I mean, I've been traveling across the US myself, and the distances are vast. So, and if you look at coming back to the picture of the value chain that you had, if you look at the interest right now over there, where is it easiest to target? Is it on the supply part? On the maintenance part, which is also easiest for you to target? So that's where you're going primarily, or is it across as well? So I think we can go for everything, but of course it's easier to dig where you are, dig where you stand. We've been successful within the maintenance and supply and field service, right? So that's where we're starting off. That's where also they see good examples. So when a big customer wants to come, or even a smaller, they want to see that we have a few customers that are safe and that it's working, right? That's a quality stamp for them to make sure that it works. And that means we believe this is the best place to start. So this is where we're starting. But of course, we see, as I mentioned, Dodge Industries here, they're very, very happy with the step-by-step instructions. So this is going to come into their processes. And is it mainly, would you say that it's mainly companies who are already customers in Europe and you go to their plants in the US, or are you not talking entirely new, like Dodge is a US incorporated company, for instance? Yes, we have that, obviously. I mean, you saw some of the big names here, and a lot of them are present all over the world. So obviously they grow in the US as well. A common way of working with these big companies is that you start off, you have like a pilot plant. So you start there, you make sure everything works, and then you kind of transfer that to the next one, set it up over there, and then go through. And eventually you have all your plants up and running with the same process or the same software. And we see that with a lot of our customers, and that also goes for the US. Now, what the team over in the US are doing, they're actually open up new customers. So customers that we haven't had before, and they're focusing on that a lot. So that's actually going to grow exponentially then once we get that going. Any special industries or verticals which are? We're focusing on the field service and manufacturing, so mainly field service over there. That's the first step. Okay. Well, super interesting. Maybe one last question about product development. You're your chief business development officer, and this is mainly a B2B product. What about the consumer market? Is this something you've thought about? Something you have, which is in the future, or is it something that you will stay away from? And
just as an example, I mean, it's as difficult to, I know my heat pump broke. It's very difficult to get a service technician coming. I get cold water at home. No one's happy. I would be happy to use this kind of product. Yes, and we actually have customers using it for that purpose, right? So energy companies coming and servicing or helping out to solve your problems at your house remotely. Yeah, going back. So I see a few examples where it's used in a business to consumer market, but we are a business to business company. So we have, on the other hand, say a home security company. They work a lot with business to consumer, right? And those companies have a lot of maintenance or support that needs to be done. You may, need to change your battery in your little alarm up somewhere. And this is difficult. You put it the wrong way. You take the wrong battery. You unscrew it wrongly. You put it together wrong. All of that they can do now remotely. So we are in the business to consumer market, but that is more our customers. Okay. So basically, in my example, would be you sell the product to Nibe, and Nibe uses it to talk to me. Yeah, and you might have noticed they were on the list. Yes, I did. Well, anyway, those are my questions. Thank you very much for coming and talking to us. It seems like I said in the beginning, it seems like you are just on the brink of something happening. You have the new product. You are moving up the value chain, and it's going to be very, very interesting to see how this is going to pan out. The step is new, right? It was released in the summer. Yep. So you're traveling around and marketing it right now, and hopefully we'll get some good news during the fall. I hope so. Thank you very much for coming. Thank you, and thank you. Thank you very much for listening.
Good morning and welcome, everyone. My name is Richard Engberg, and I'm an equity research analyst here at Erik Penser Bank with focus on tech and software. With me, I have Anders Hamnes, CEO of OneFlow. Anders, the floor is yours. Thank you, and thank you, Richard and Erik Penser, for having us here today. It feels a little strange to talk English, because I'm Norwegian. I've been living in Sweden for 14 years, but still I only speak what we call svorsk, so I guess maybe English is safer today. Brief about myself. I founded the company in 2012. I've been an entrepreneur for 19 years. It's a very addictive lifestyle. I've done 3 companies before OneFlow. And I also actually have 4 years of experience as an analyst, like Richard, between 99 and 03. So I was one of the .com analysts back in the days, covering tech stocks in Oslo. As maybe all of you know, OneFlow went public this year, 8th of April. So premier growth market. And I'm quite proud of showing the list of investors, or the big tickets that joined this round in a quite tough market, April. So we managed to have on board Robur, AP2 and 3, and Handelsbanken and Humble, quite big tickets. And the share is still trading around the same levels as we went when we went public. And still, one of all the employees, none of those sold any shares in the IPO. So I'm still with the company, 100%. Business idea. We are not an e-signing tool. That's a commodity today. We have thousands of companies doing e-signing. Only in Sweden you have 7-8 companies doing e-signing. So when we founded OneFlow, the goal was always to build an end-to-end solution for handling contracts. All the steps in the process, not only the signing part, like most companies focus on. Upload a PDF, click on a button, and get it signed. In our world, that's a one-trick pony. That's only take 2 minutes to print and scan the contract. They don't solve a big enough problem. What we do also the pre-sign and post-sign stuff. In OneFlow, you can build powerful templates. You don't have to upload your Word templates on a server in a company. You have no control who's downloading which version of the template. You can't control what the sales reps and so on are doing in the templates. In OneFlow, you have full control. If it's online and available, you can use it. And if you change something in the template, it's bang, instantly updated. You can control what your employees are allowed to change in the template, very fine grain. So it's a fantastic tool compared to how most companies still work with Word files that they upload on servers locally. Collaborate, you can invite counterparties, you can in real time collaborate on the contracts, you can make changes, you have an audit trail that shows which change was made and by whom, and you can also discuss the contract inside the tool, so you don't have to jump between your mailbox, locally stored contracts, upload it to the e-sign tool again, back to your mailbox, mailing back and forth, update your Word file, make a PDF, go back to whatever e-sign tool you use. You have all the data in one place. And think about that from a GDPR point of view. If you have data in local mailboxes in the company, if you have data on local stored contracts in the company, it's a time bomb, in our opinion. Sign part is, in our world, like the most boring part. That's 1% of what we do. Yes, we do have e-sign. It's like a wheel on the car. And then post-sign, you can manage your contracts in OneFlow. You can, for example, be notified on key events along the timeline. You can make powerful filters. You can use the data inside the contracts and do smart things with the contracts. So in our opinion, it's very strange that most e-sign companies still ask you to upload a PDF file. We come from a paper world, and then Adobe invented PDF, which shows you how paper looks like on a screen. But this is SaaS. This is 2022. Why do you want to see on a picture of paper?
in a browser on your screen. It's dead. It's static. You can't easily change it. And if you look at it on a cell phone, it's not even responsive. So you have to zoom in to read it. Why do you do that? In 2022, it's so strange in our opinion. It's like you wouldn't read Aftonbladet's paper edition as a PDF online. They have an HTML version of Aftonbladet. Same thing. And along the process, we guide, we help, we assist our users. We analyze, we give them insights in the process so they can work smarter. Of course, you will save a lot of time when you use OneFlow. So the light blue here is the time that you can save in each step of the process. And if you go with an e-sign vendor, you're only going to save the light blue on top of the sign bar here. Very small part of the process. Quickly about the revenue model, we focus on recurring. Yes, we do sell some one-off, but that's like a fraction, a few percentage max. So we are a pure ARR company. And we have 3 paid plans, and you pay a price per license per year or month. So you can choose yearly or monthly payments. I decided to bring in this slide also on the business idea because, in our opinion, when you build a company, it's actually less about the product. I've been an entrepreneur for a very long time, and my maybe most important lesson learned has been that it's all about to hire the best and build an amazing culture. If you have a fantastic idea, but an average team, the outcome will be average, period. So you need, but actually average ideas with a fantastic team can make a fantastic product. It's quite strange, actually. So, but you need to have A players, and you need to focus on culture. That's the key to success. We have done quite good. This is a score commonly used. It's called Enps, where we measure our employees, how happy they are in OneFlow. The average in Sweden is 14. 14. About 30 is good. About 50 is excellent. This is beyond excellent. On top of that, everybody that are hired in OneFlow, we do IQ tests, personality tests, case studies. They are so tired when I've been through a hiring process with us. So that's how you have to do it to build a fantastic company. Number 1 reason to succeed. We have thousands of customers already. A lot of really, really strong brands that are quite demanding. So this just shows that we are able to deliver products to the most demanding customers out there. Market potential. If you look at our prospect, you will find a more traditional TAM analysis. But personally, I like to do a more philosophical approach, because it's sometimes hard to relate to very big numbers. Think about CRM. We all know about what CRM is. It's been around for decades. It's a mature market today. That market is around 60 billion US globally, 60 billion US. And how many companies need a CRM system? I would say maybe 30–40%. If you have a sales team and you have more than 100 customers, then you might need it. But an ad agency with 30 employees and 40 clients? No. So I would say 30–40% would need a CRM system. How many companies in the world have contracts? Even every department, in every company, in every country in the world have contracts. So the potential here in terms of seats, licenses, users is so much bigger than CRM. So much bigger. We are in the infancy. We have just started with the e-signing vendors that replace the scanner and printer and ask you to upload a PDF file. Upload a PDF file in 2022. It's a joke. So we believe that we are in the beginning of the next big thing within SaaS B2B. We believe that e-contract space is, over the next
10, 15 years, going to become the biggest, bigger than CRM. That's our prediction. If you look at the penetration in the market, we like to divide our product into like 3 main parts. We call it pre-sign, sign, post-sign. Of course, sign is only even smaller than it's on this illustration. It's like 1%, but pre-sign and post-sign is like the big chunks there. Pre-sign, competition here is mainly Word and PDF. Yes, there are some companies that do pre-sign. I'll get back to those in a minute. But if you look at the overall market, the penetration is still 0 point something. E-sign is starting to get more mature. It's been around since 2003. It's taken a very long time. And in our opinion, it's because they don't solve a big enough problem. But today, if you look in Sweden, sales and HR departments, medium penetration. In some segments like consulting companies and tech companies, it might be 90%. But if you look at the overall market, it's far from that. It's something in the middle, I would say. And the Nordics and UK and USA is in the lead here. And the rest of Europe is between 5 and 10 years behind us. If you look at e-sign for procurement and legal, the adoption is very slow. They are a decade behind. Post-sign, it's an old industry. It's been around for decades. How most of these systems are on-premise, so you have to scan the contract, upload the contract, manually punch in the data, feed these animals with information. Then you can get notifications. Then you can build reports. So that's, but with one flow, it's all tied together. So you don't have to do that. Penetration is still quite low in that segment, 40% roughly in Europe and US. And if you look at the SMB segment, it's like less than 1%. SMB companies have their contracts on some drive, basically. Why? Because the vendors are mostly on-premise, very enterprisey, very expensive, looks very ugly, like it looked in a software tool back in '95. That's how it looks. So nobody has made a Tesla for that space yet. That's what we are doing. Competition and positioning. So if you look at these colored balls here, they are all industries. CRM is for sales reps. E-procurement is some kind of CRM for buy side. Then you have HR systems, you have invoicing and ERP systems, and they all have one thing in common. They all want contract data into the systems. And if a sales rep send a PDF to the buyer, they have to manually punch those data into their e-procurement system. So we want to make the data flow. We want to make the data processable, to unleash data. And also from a GDPR point of view, that is vital because you can't control what is locked down in a PDF. So we compete against 4 different kind of vendors. You have the traditional e-sign vendors. DocuSign, of course, is the big shark here. And in Sweden, you have Scribe, you have Peneo in Denmark. And then you have the CLM, or the contract lifecycle management, the post-sign vendors. Most of them are very, very enterprisey and still on-premise. Then you have, we call it proposal companies. It's not an official name, we just named it that. You can also call it e-sign 2.0. So this is e-sign companies that have taken it one step further. They have realized that you can't hassle with PDFs anymore. You need to truly adopt the web and have HTML contracts. So they also have the pre-sign stuff, as we do. I'll get back to the differences in the next slide. And then you have legal tech companies, a different kind of animal actually. But that's also quite small space compared to if you compare it to sales or procurement. So this is how we map out these
companies on a, call it department workflow map. So you have on top you have departments, sales, procurement, HR, and legal, and then you have create and collaborate is pre-sign, then you have sign and post-sign below. So if you look at proposal companies, they focus on sales and HR and the whole process there. If you look at e-sign vendors, they only do e-signing for sales and HR mostly, because if you are in procurement, how can you use it? You get the contract, so you don't decide if it's going to be e-sign or not. And then you have legal tech to the right, and you have contract lifecycle management in the post-sign stages. And this is how we focus in one flow. And then you can, of course, argue, why do we aim so broad? Because it's a very huge market, so you don't need to aim that broad. And first of all, I mean, we only have one focus. Contracts, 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 contracts. But yes, there are huge differences between procurement and sales, especially, and also legal. The reason that we have decided to have a broader approach is because of land and expand. And this works amazingly today. This is why we have a net retention of more than 120%. So we grow 21% per year without bringing in new customers. Typically, we enter the customer through sales or HR, and then we expand the account into other departments, because it's much cheaper to sell to an existing account and to chase down new accounts. And it's a huge benefit for companies to have all their obligations or their liabilities, all the assets in one place. So you don't need to have one tool for sales and one tool for HR and one tool for, you can tie it together, and you can use the data together. For example, what is the if you sell something and then it's some costs related to that sales, you have the costs and the income in the same tool. I also would like to mention that we are in a very interesting shift right now. If you go back to the 80s and 90s, most sales or companies were in a sales-led motion. You had sales reps meeting the buyer for a dinner, playing golf and so on, and sign the contracts. And then around 2004, we had a shift to marketing-driven growth, where companies like HubSpot, Pardot, and so on came to the market. And we started to talk about marketing qualified leads, content marketing. You wanted to have the users book demos and so on. And now, today, we are in a new shift called product-led growth, PLG, where product will take the lead and sales and marketing will come after. Think about Slack, Atlassian, MongoDB. There's a lot of companies. Zoom, take Zoom for example. If you invite somebody to a meeting, they get a free demo of Zoom. And it's very easy to make an account, a freemium account, try it out, and then later convert to a paid plan. That is PLG. That is the future of sales in software. In 20 years, nobody will book a meeting anymore manually. Just randomly pick up the phone and call a CEO or somebody randomly, like it happens today. That's going to die out, hopefully sooner. So in the future, it's all going to be data, and the buyer will come to the seller through the product. We have a huge focus these days on expanding outside the Nordics. We have offices in Oslo, Helsinki, UK, in London, in Amsterdam, and in France. And also we have a dev team in Sri Lanka, but we build the product in Sweden. So we have a dev team focusing on integrations in Sri Lanka. And 24% of net sales is outside Sweden, end of Q2 this year. And the beauty of PLG is that you don't have to have local presence. Today we have customers in 27 countries. Even in New Zealand,
even in Belize in Caribbean. We've never called them, but they come to us. That is PLG. We also opened offices. The offices I mentioned, UK was opened in May, and so it's a very new office. And the offices in Netherlands and France, we opened the office in the second quarter. We started to hire people, and we actually turned on the light last week. So it just opened. We have 3 main sales channels: direct sales, high touch. We do have outbound teams doing the old school prospecting, book meetings, and so on. Still, I don't think we're going to have that in 10, 15 years, but still, that's how we sell software. And then you have inbound sales, focusing on working closely with marketing to get inbound leads. Partnerships, we have a lot of experience here. We have done a lot of mistakes here, and also we've done something right. So we know what is working and what is not working. And it is very important to build strong integrations to other systems. That's a key to make partnerships work. That's why we have a huge team in Sri Lanka, only building integrations. That's all they do. Self-serve, no touch or low touch. This is maybe the most exciting channel. And you have 2 legs there. You have marketing-driven. Marketing generate traffic to our homepage, and some of them sign up for a freemium. And then we work on converting them to a paid plan, or product-driven. The OneFlow users invite counterparties to the contract, and they give a free demo of OneFlow when they engage in the contract, negotiate, make changes, and so on. And then we will work on converting, giving them a freemium and converting some of them to a paid plan as well. So to the financials. ARR is our North Star KPI. I think our auditor would hope it should be net sales, but net sales, in our opinion, is a lagging indicator. It's ARR that we internally focus the most on. So end of Q2, 75 million, and the growth rate was 66%. And if you look back, it looks like it's been dropping from 78, 80%, 74%. And it has, but the reason for that is because this is the growth from 1 year earlier, which was the start of the pandemic. So it was maybe a little bit higher in Q2, Q3 21 than it should be in like a normal market. So we have given a target ARR. I'll get back to that in the end of the deck. But to be able to achieve our target, we need to have the growth rate more than 60%. Net new ARR was growing. It was 9 million in the second quarter. And in the graph to the right, you can compare within the same quarter. And the growth here was 28% from Q2 last year, which means this is the growth on growth. So if it was 0%, we would still have been growing a lot, because our growth is 66%. So this is actually 28% growing, 28% faster now than it grew 1 year ago. This is 2 very important KPIs that we follow closely, net and gross retention. So the gross retention include churn and downgrade. It's around 94%, quite stable there. There will always be some churn based on, things happen with companies, and also based on market dynamics. I think we are quite close to where it can be. Of course, you can always have
higher, but then it's a trade-off. Do you want to have it higher? So it is quite strong. Net retention last quarter, 121%, which proves that we're actually growing a lot within our existing customer base. Paying users, 25,000 paying users end of Q2. And if you look to the right, this is the price or the seat price per user. And it's the same level as it was 1 year before, but it dropped from Q1. The reason for that is also connected to the net retention, because we actually haven't reduced the prices, but we sold more seats to some really, really big accounts. And you will get a volume discount when you buy many seats. So it's the composition of seats that reduces that. Actually, we're going to increase our prices within a very short time. Quite a lot, actually, because we are far too cheap, in our opinion. So a price increase is just around the corner. Net sales up 59%. Still in Sweden, it's a huge market in Sweden. There's a lot more to do here, but we want to expand. It's very important for us to achieve our goal of becoming a thought leader globally within our space. And it's been growing outside Sweden for like every quarter, which is super fun. And as I said before, we are a pure ARR company. So ARR on sales ratio is 135%, because we're growing so fast. Gross margin, very high, around 95%, and quite stable there. The graph starts at 80, so that's if you started at 0, you wouldn't have seen the drop. I would say two main parts in the cost component here. Around 2/3 is related to costs to partners, and 1/3 is more traditional cost of goods stuff, like, for example, hosting. EBIT and EBITDA declined, and this is according to plan, of course. That's why we brought in money, because we are in a product race. We need to build a fantastic or an even stronger product. So, and we are expanding into new markets, 3 new offices in the second quarter. So this is according to plan. High LTV CAC. So the CAC also went up, of course, because we did all these investments and hired so many people and offices. And the LTV, is it 2 minutes left or? So the LTV, in the LTV formula, we have not included expansion sales. So we made it a very simple formula. If we included expansion sales, it would have been even higher. So the decline here is according to plan. We are investing in new markets and hiring more people. Our goals, 2026, an ARR of more than 600 million, and an EBIT margin the same year of at least 20%. Excellent, Anders. And now I will continue with some questions. And my first question is, you have touched upon it in the presentation, but can you please describe what sort of returns do your customers see when they invest in your products? Oh, that's a tricky one, because it depends what kind of customer you are, of course. We sell to all departments, and some companies, I mean, that will vary a lot between departments, and also based on the nature of your business, what you're selling. But as I showed on one of the graphs, you could save a lot of time using one flow, and time is the most valuable thing that we have in life. And also for most companies, the biggest cost. So it's impossible to give you like one number. You would have to. It would be specific for each category, each company. Okay, fair enough. But I guess time is money. Time is money. Time is money. And what part of the organizations are you focusing your sales efforts on? Well, this is still, I mean, e-sign is very mature, and what we do, the like more HTML based, is still for many people
like unknown. Oh, can you do that? That's wow. That's like so when we sell to companies using e-signing or not using anything at all, we have the same hit rate. And sorry again, your question was? What part of the organization are you focusing your sales efforts to? Is we IT? focus. Yeah, we focus the outbound effort on sales and HR departments in some verticals that we, based on experience, know are more early adapters. Some, I mean, it's not a secret, like consulting companies, recruitment companies, tech companies are early adapters in this space, and it's quite strange to think maybe that lawyers are not, they are laggers. This is we work with contracts, but lawyer and auditors and so on, they are and banks, they are, I don't know, they are 50 years behind. I don't know, it sounds strange, but I mean they're so long. I mean, still, when you want to do something with the bank, they're going to send you some PDF that you have to print out and scan, and so we don't invest too much energy. So we have like some industries, some verticals we focus most on, and it's sales and HR typically. Okay, great. You touched upon it earlier, but what sort of competition do you face when in your selling work, and also why are the customers choosing you instead of the competitors? Yeah, competition also is based on which department we approach and which market, of course. In Finland, if we approach when we approach sales teams in Finland, then you have maybe Visma Sign is big there, DocuSign is big there. In Denmark, it's Peneo, it's DocuSign. In Sweden, it's GetAccept and Scrive. And in UK, there are Juro and so on. There are different companies in different markets, and based on if it's procurement departments, then it's one type of companies, and if it's sales departments, so it depends on where we poke, so to say. But it will mostly be local champions rather than global competitors. I would say the global players here. I mean, DocuSign is like by far, of course, the big shark, but they are not so, I would say, poisonous. At least not here in the Nordics, because it's not a very sexy offering. It's a very old school product, and it's quite cumbersome to use it. They are still in the PDF mindset. It's very pricey. So that's very American and enterprisey, so to say. Okay, great. And can you explain your sales process a bit? Is it mostly incoming leads or outgoing leads you focus on right now? Yeah. I mean, every company wants, of course, most inbound leads, and we have a mix. So we have a quite huge marketing team doing a lot of activities, and we do get a lot of inbound leads, and the hit rate on inbound leads is much higher than the hit rate on outbound. We also have SDR teams that do the old school prospecting, book meetings for the sales reps, we have teams focusing on mid-market. We have teams focusing on enterprise market. We have bid managers doing the more complicated stuff and so on. So we have a lot of different teams here doing different stuff. It's a mix. I would say in Sweden, we have a quite known brand. So we have, I would say, a very healthy chunk of inbound leads in Sweden. But take, for example, UK and Netherlands and France, they were like totally unknown. Then we have to invest much more for every inbound lead that we get. So then it's more tricky. Okay, great. And can you please describe the benefits of working with sales partners, which you do? Sales partners? Yeah. Yeah, it depends on the partner. But integrations are, I would say, a key to make partnerships fly. And the strongest partnerships that we have are typically local vendors, SaaS vendors. Could be CRM, it could be an ATS system, it could be any kind of system. Local SaaS vendors where we build a very close integration, and we do a lot of activities together with this company. That is a very powerful partner model. But to go with, to try to
I mean, we have also tried to convince like Tieto and all these big. I mean, then you just waste your time. That's a total time drain. Yeah. Okay, great. And we have touched upon it a bit, but given your strong CAC LTV numbers, do you believe that you can accelerate your sales efforts or increase prices? We believe that we can increase prices. We believe that we are very cheap compared to competition also. We haven't increased prices in a very long time. I mean, in a startup or scale-up that we are right now, there are many things to do, and you can't do it all at the same time. So we have been quite late maybe to adjust prices. So now we've done a big job on that, and we're quite confident that we can increase prices and that it will not affect our sales negatively. Okay, great. And roughly, what sort of payback time do you see on your marketing and CAC investments? Yeah, we haven't given that number. We only give the LTV CAC number. We have discussed, there are so many KPIs. Yeah, I know. And you have to draw the line somewhere. And I mean, we're quite generous when it comes to, if you compare us to other SaaS companies in the Nordics, on what they report. So, yeah. Okay, great. And my next question is, can you describe on how you work with retention rate? What is the key to keep the number on roughly 120% or to expand it? Yeah. The key would be I mean, we have a lot more potential within our existing customers. So the key would be to continue and build, especially procurement features, and continue to build an amazing product with a high NPS score. That's the key. Okay, great. I will round off with 2 quick questions. And looking at your financial targets, Yep. what do you see as the main driver to achieve them? Is it new sales or sales on existing customers? Well, we need a lot of new sales, of course, to be able to reach that target. And we also believe that the product is going to help us grow a lot. Refer to the PLG concept, because right now, as we speak, hundreds of people are getting a free demo of OneFlow from one of our paying users. So we have to create a very lean and good onboarding for those potential customers. But it's a mix. Back to the question again, Richard. It's a mix of efforts, and it's hard to without like breaking it down. But we believe that the net retention is going to remain high. That's a very important goal for us, and to be able to achieve our target, yes, we need to have a net retention at least on the levels that we have right now. Okay, great. And then a very quick answer to my last question is, have you noticed among your clients the increased volatility in the macro environment of lately? Yeah, no, we haven't actually. In the start of the pandemic, then it was a slight drop, as you can see on the growth graph I just commented on. But when it comes to the current situation now with the inflation and the Ukraine situation and so on, not so far. But of course, I mean, you never know. So we are very on alert. Of course, we have a lot of money in the bank. We have around 250 million in the bank, and we also I mean, we know that when you decide to go public, you also make a decision on how you want to gear the company going forward, because we need to have our plan is to not raise more money and still have a very solid buffer when the cash curve turns. So if that was not the plan, then we would have had to stay in the venture capital environment. So you make a decision also when you go public that you want to use this money to build a product and so on, but you have to turn the curve and become positive. So yeah, that's important for us. Okay, great. Anders, thank you for coming to Erik Penser Bank, and thank you everyone for listening here and online. Bye. Thank you. Thank you.
Hej och välkomna allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Johan Höglund, Chief Growth Officer på Ericity. Johan, välkommen. Tack så hemskt mycket, Rickard. Och jag tänkte innan vi börjar, för vi ska fokusera den här intervjun på tillväxt och strategier för tillväxt. Innan vi börjar med det, kan du bara kort beskriva vilka problem er mjukvara löser för era kunder? Absolut. Vi har ju en väldigt sofistikerad och analys för video. Alltså vi gör intelligent videoanalys på Ericity. Och våra lösningar är ju egentligen till för att skydda människor och tillgångar eller byggnader. Våra kunder har ju då kanske problem i form av brottslighet, vandalism eller att personer som rör sig i de här miljöerna inte känner sig tillräckligt trygga. Och det är ju helt enkelt vad våra lösningar gör. Att man får minskade kostnader, minskad skadegörelse, minskade brott och en generell ökad trygghet. Dessutom är vi ju ett AI-baserat bolag som kan jobba med stora informationsinsamlingar, vilket gör också att det kan bli kostnadsbesparingar och kostnadseffektiviseringar för våra kunder också. Och om man bara pratar i väldigt stora drag, om man väljer, om jag skulle ha till exempel ett lager eller liknande som jag vill övervaka. Om man skulle välja lite, hur mycket kan man spara om man använder er som lösning snarare än kanske patrullerande väktare eller en äldre form av videoövervakning? Alltså, våra skolor, vi har ungefär 250 skolor på en teknologi runt om i Sverige. De säger att de sparar någonstans mellan 50 och 70% i form av kostnader för minskad skadegörelse eller vandalism med vår teknologi. Säkerhetsbolagen har ingen exakt procentsiffra, men det är klart att det är stora effektiviseringsvinster där det är resurskrävande. Det vill säga patrullerande väktare, eller stationära väktare eller larmoperatörer som sitter och tittar på den här typen av teknologi. Då. Och då kan jag också tänka mig om man drar samman med larmoperatörer, ni blir ju mer exakt och det blir mindre falsklarm, misstänker jag också. Mycket mindre falsklarm. Vår teknologi kan reducera falsklarm upp med 99%. Utmärkt. Och vilka är era slutkunder? Vi har nämnt skolor och då blir så slutkunder förmodligen om kommuner och liknande. Men vilka är era slutkunder i allmänhet? Alltså vi har kunder idag i 90 olika länder runt om i världen. Och ofta har ju vi en kanalstrategi där vi så att säga säljer till någon innan slutledet. Och det kan ju vara en teknologipartner, en kameratillverkare eller en VMS-leverantör. Det kan vara ett säkerhetsbolag eller en systemintegratör eller återförsäljare. Men slutkunden är ju många gånger antingen en skola, det vill säga en kommun, eller en myndighet, eller en industrifastighet, en industribolag eller ett transportbolag till exempel. Det är den typen av slutkunder som använder vår teknologi i slutändan. Och om vi tittar då på slutkundsvertikalerna, vad tror ni att ni ser störst tillväxtmöjligheter? Ja, vi har identifierat 2 stycken slutkundsvertikaler som vi tror finns en stor tillväxtpotential framåt. Och det ena är Transport and Rail. Och det vill vi bygga på det konceptet som vi utvecklat för Stockholms tunnelbana. Där vi har installerat vår teknologi på 400 av 4000 kameror i Stockholms tunnelbanenät. Vi har andra stora Transport and Rail-kunder runt om i världen, men inte med den avancerade videoanalysen som vi ändå levererar till Stockholm. Det vill säga att man upptäcker till exempel om en person befinner sig på spåret, om det är aggressivt beteende eller om någon faller i närheten av den här typen av miljön. Bara Paris tunnelbana har 15 000 kameror och det finns 500 städer runt om i världen som har tunnelbanor som skulle kunna använda den här formen av teknologi. Så det finns en stor potential för skalbarhet. Så det är Transport and Rail. Det andra segmentet som vi har identifierat som vi tror på en stor tillväxt, det är inom utbildning och skola, det vill säga education. Och som jag nämnde har vi hundratals skolor på den här teknologin idag. Om vi tar nordamerikanska marknaden och K12, det vill säga upp till high school, så finns det 130 000 publika och privata skolor. Och de är väldigt mogna för en hög grad av analys. Men idag har de inte så stor analys, utan de har många gånger kamera, men kanske inte så avancerad videoanalys. Så där finns ju en jättestor tillväxt också. Och därav, som vi nyligen lanserade vårt samarbete med Google, där vi kommer finnas på Google Marketplace som många gånger når slutkunden direkt och vi kommer kunna sälja genom Google Marketplace.
Utmärkt. Och kan du beskriva, det är ett ganska övervakning, det är ett ganska komplext ekosystem. Men kan du beskriva några av de parterna som finns i det här systemet och hur ni jobbar med dem? Absolut. Det är som du säger ett ganska komplext ekosystem och vi är en oberoende aktör i det här ekosystemet med vår videoanalys. Så vi måste ju jobba med kameratillverkarna, vi måste jobba med VMS-leverantörerna, vi måste jobba med säkerhetsbolagen, slutkund, larmoperatörer, systemintegratörer och återförsäljare. Och vi säljer till alla de här aktörerna idag. Våra målsättning är ju egentligen att de ska ha Aricity som i sin första tanke när de tänker på avancerad videoanalys. Oavsett vilken aktör det är i det här ekosystemet. Okej, bra. Och när ni tittar på aktörer och olika delar av ekosystemet, kan ni beskriva lite de olika stegen hur ni jobbar när ni försöker identifiera en ny sån här vertikal eller en ny sån här marknad eller säljkanal? Ja, nu är ju det här en temadag mjukvara här nu så att vi jobbar ju mycket enligt lean business startup. Vi har någon form av exploration phase först, omvärldsbevakning och det är förvånansvärt hur många företag som approcherar oss med en förfrågan om videoanalys. Det är nästan veckovis som vi får förfrågan och då gäller det att selektera givetvis för att videoanalys kan appliceras på otroligt många olika områden. Och man måste titta på, finns det en marknad för detta, finns det en skalbarhet, finns det en betalningsvilja och så vidare. Men givet att det är svar på alla de där frågorna så går man ju in i någon form av piloting eller POC där vi tar fram vi kanske gör en förstudie först, titta på hur fungerar den här teknologin, vilken precision har den och så vidare. Ofta då tillsammans med en slutkund. Och sen kommer då en viktig milstolpe att givet att man får positivt svar på den här förstudien så tar man ju det här till en produkt sen. Det vill säga man produktifierar den. Och då börjar den stora utvecklingsinsatsen egentligen. Och sedan när man har produktifierat så gäller det att gå ut och sälja den till marknaden då. Så det är de här 4 faserna egentligen för att ta fram nya koncept till nya marknader, nya segment. Och hur lång tid spenderar man i de här olika stadierna när man tittar på en ny form av vertikal eller liknande? Ja, alltså som sagt, det kommer mycket förfrågningar på videoanalys till oss nästan varje vecka. Så blir vi kontaktade. Så det lägger vi ganska mycket tid på omvärldsbevakningen. Men den kritiska punkten här är när man bestämmer sig för att utveckla en produkt och det här blir en del av ens roadmap för framtiden om man bygger in det i vår plattform egentligen. Så där går ju väldigt mycket och det är en kritisk punkt egentligen för när man tar det här till produktutveckling. Och om man tittar på vad ni nu står i kommersialisering och dylikt, vad känner ni att era samarbeten, vilken fas befinner sig de flesta i just nu? Nej, men vi har projekt i alla de här faserna. Det vill säga vi har ett antal piloter pågående, vi omvärldsbevakar hela tiden. Vi utvecklar ju väldigt mycket ny funktionalitet. Som ni kanske vet så förvärvade vi ju Agent VI här för lite mindre än ett år sedan också. Vi jobbar ju nu med produktkonsolidering också, där vi kommer med en gemensam plattform till marknaden. Vi kommer faktiskt lansera den nästa vecka på lite globala mässor. Vi har både global mässa i USA och i Mellanöstern. Så vi lägger mycket krut där helt enkelt på att lansera den typen av produkter till marknaden. Okej, och ni känner att ni har möjlighet, givet att ni får de här förfrågningarna i då kallar explosionsfasen, känner ni att det finns kapacitet att möta den efterfrågan som kommer eller måste ni vara väldigt selektiva? Vi måste vara otroligt selektiva för att som jag sa, det kommer väldigt, väldigt mycket förfrågningar och videoanalys går att applicera på så många områden och det finns 500 miljoner kameror ute i världen exklusive Kina och den marknaden växer 5-10% per år. Och många kameror som går ut har ganska låg grad av analys eller kanske till och med ingen analys överhuvudtaget. Men vi kan ju applicera vår teknologi i efterhand och göra kameran mer intelligent. Och det är många som upptäcker det nu och ser en enorm potential för det. Så att jag ser att det finns ett större behov än vad vi kan mätta för tillfället. Och om man tänker rent hypotetiskt, jag förstår ju att om man köper en ny kamera så då har man de här som du säger, det växer antalet kameror exklusive Kina, växer 5-10% per år. Jag utgår för att de flesta nya kameror är väldigt kompatibla med er form av mjukvara. Och sen så har man de äldre kamerorna.
Om man tittar då, var känner ni att ni växer snabbast just nu? Är det ny försäljning eller är det på uppgraderingar? Jag ska säga att det är både och. Alltså vår position passar ju egentligen i och med att vi arbetar med samtliga kameratillverkare i princip. Alltså vi kan jobba med vilken kameratillverkare som helst och även VMS-leverantör. Så vår position är ju väldigt stark när en kund kanske har lite olika kameramärken. För en del kameratillverkare har ju egen inbyggd analys som de säljer själv, men det är ju vår styrka då att vi kan jobba med flera olika. Så är det en stor Enterprise-kund till exempel med hundratals kameror och lite olika märken, då passar ju vår teknologi väldigt, väldigt bra där med tanke på att det är en oberoende kraft in i ett sånt ekosystem då. Så det är både analys på befintligt men också att det rullas ut som sagt 5-10% nya projekt varje år också. Så det är både och skulle jag säga. Och jag tänkte bara lite snabbt om vi kan diskutera den parten i ekosystemet, för den tycker jag är väldigt intressant och viktig om man tar VMS-leverantören, bara deras roll. För om man tar säkerhetsbolagen, har vi Securitas, GFRS, välkända namn, kameratillverkare, ja, men Bosch och Axis som ni samarbetar med, också ganska välkända namn. Men om vi pratar lite om VMS-leverantörerna, för jag tror att de är inte lika välkända som de här två grupperna. Nej, och det är helt riktigt. Det är en väldigt viktig aktör. Det finns i princip 2 väldigt, väldigt stora VMS-leverantörer i världen som är Milestone och Genetec. Och ska man dra en liknelse här med tanke på att vi pratar mjukvara, så är ju det här säkerhetsbranschens SAP. Som man kan säga, det är spindeln i näten eller navet egentligen. Och det är klart att kan vi applicera vår teknologi, de här 2 leverantörerna ombordar ju liksom och kopplar upp miljontals nya kameror varje år. Och kan vi då i ett tätt samarbete med dem applicera vår teknologi, vi är ju öppna för att white-labla det till exempel. Vi behöver inte nödvändigtvis ha liksom interfacet mot kunden, utan vi kan leverera logiken tillsammans med de här leverantörerna. Så finns det ju en oerhört bra skalbarhetspotential i sådana samarbete med VMS-leverantörerna. Okej, utmärkt. Och ni hade ju en kapitalmarknadsdag hos oss här på Penser i våras. Och där hade du en presentation just om era partnerskap. Och då pratar ni om egentligen 2 typer av partners. Collab och reselling. Och jag tänkte att vi kan börja med de här collaborative partnerna. Först har vi då teknologipartners. Vilka är det och vilken roll har de i ekosystemet? Ja, men de viktigaste är ju kameratillverkarna och VMS-leverantörerna skulle jag säga på teknologipartners. Om vi bortser från liksom de teknologipartners vi har i vår utveckling. För där har vi också, vi bygger ju på en Googles tech stack till exempel och så vidare. Men om vi fokuserar på marknaden och teknikpartners så är det ju kameratillverkarna och VMS-leverantörerna som är de viktigaste teknikpartners. Och många gånger, vi är lite för små för att ha ett eget teknologipartnerprogram, utan många gånger deltar ju vi då i till exempel Axis och Milestones teknikpartnerprogram där det ingår att samarbeta kring mässor, man rekommenderar varandras produkter i olika kundcase. Så vi genererar leads till dem, de genererar leads till oss och vi har liksom tätt samarbete med den här typen av teknologipartners. De är oerhört viktiga för oss. Och nästa bit som jag ser, jag sitter och tittar på din dragning ifrån i våras och tänkte fördjupa mig lite där, men det är vad ni kallar då konsulter, arkitektur och engineering. Vad innebär det här? För det tycker jag är lite mer abstrakt än just teknikpartnerna. Ja, alltså den kategorin A&E då, Architecture and Engineering, konsultbolag, det är ju ett typiskt bolag som får i uppgift att bygga border control till ett land eller bygga en ny flygplats till exempel. Det vill säga, de tar sig an ganska stora komplexa projekt. För oss som är små så är det ganska resurskrävande att bearbeta den typen av partners. Vi känner till dem, vi gör en del insatser, men vi bedömer ju vi prioriterar hellre vår insats mot teknologipartners och återförsäljarledet än att lägga jättemycket krut på just A&E-företag då. Men det är en viktig kategori om man kan komma in, om man kan ha till exempel byggs en ny flygplats, om man kan ha ett konsultbolag som rekommenderar vår typ av teknologi, videoanalys för övervakning och säkerhet på en flygplats. Det är klart att vi får ju ett enormt stor genomslagskraft i ett sådant projekt. Så att det är en viktig kategori. Och sen så den andra biten av partners ni jobbar med, det är ju då olika typer av
återförsäljare. Jag tänkte att här pratar ni om tre olika stycken. Bara kan sammanfatta vilka de här 3 kategorierna är och lite hur man jobbar med de olika. Ja. Vi lanserade ju i somras nu då vårt nya Iricity Partner-program som just adresserar framförallt 2 kategorier. Då, återförsäljare som är mer av en pass-through egentligen. Det finns ju väldigt mycket återförsäljare som säljer kameror till exempel och som kan sälja vår teknologi antingen fristående eller bandlat. Och sen är det systemintegratörer som är en väldigt viktig kategori för oss för att det är ofta gånger de som går direkt till slutkund. Och det är ofta de som blir våran kund. Det vill säga vi säljer ofta till systemintegratörer eller distributörer. Traditionellt har vi jobbat med fler än 1000 systemintegratörer och distributörer runt om. Det finns vissa globala, det finns vissa regionala och det finns också lokala systemintegratörer och återförsäljare. Men det är en väldigt viktig kategori för oss att bearbeta. Och det är därför vi har lanserat vårt nya partnerprogram där vi kommer att ha regelbundna webinars, vi kommer att utbilda dem, bygga upp mer av supportande en partnerportal och så vidare. Det är tanken med det här partnerledet framledes. Okej, utmärkt. Och sen om man, som en följdfråga, vi har ju sett en väldigt god organisk tillväxt de senaste kvartalen, också en förvärvad tillväxt. Vad, bara mellan tummen och pekfingret, vilken av de här olika kategorierna har varit den viktigaste? Jag ska säga här och nu så är det mycket systemintegratörer och återförsäljare för det som genererar mycket av våra leads nu. Men det som jag sagt innan också att när vi kan få ett stort genombrott tillsammans med en teknikpartner, då finns ju en enorm skalbarhetsmöjlighet där. Så att jag ska säga att återförsäljarledet tillsammans med teknikpartners och säkerhetsbolagen är ju de viktigaste kategorierna för oss. Okej, utmärkt. Och jag har ju noterat, om man tittar på de partner ni har inom kameraindustrin så jobbar vissa av dem jobbar med egen mjukvara och det nämnde du tidigare. Och lite vad differentierar er mot deras egenutvecklande och hur blir det en konkurrens då mot era produkter, deras egna mjukvara? Jag har sett mer ett komplement egentligen för att kameratillverkarna jobbar en hel del med egen mjukvara. Men de har ju ett annat fokus också för att de ska bygga bildförstärkande mjukvara till exempel i kamerorna. Och till viss del jobbar de ju med egen analys också. Men det blir väldigt svårt för en kameratillverkare att täcka en hel portfölj av avancerad analys. Så att vi samarbetar ju väldigt väl. Framförallt när kunderna då kanske vill ha en mer specifik funktionalitet i form av analys så kompletterar vi varandra väldigt bra. Så jobbar ju vi även med embedded lösningar till ett antal kameratillverkare också. För att många gånger kanske, som jag var inne på innan, är det större kunder, antingen med en enterprise-kund med flera 100 kameror eller att det är mindre sajter men att det blir ett kluster av flera kameror. Då vill man ha någonting som binder ihop detta. Jag brukar kalla det ett AMS, Analytics Management System. Det vill säga man har någonting som binder ihop de här kamerorna. Man vill kunna konfigurera dem, sätta upp larmzoner och man vill kunna jobba med kanske olika kameramodeller. Och då passar ju vår plattform väldigt väl in när det gäller ett sån här AMS-lösning då, Analytics Management System. Just det, för ni är i princip hårdvaruagnostiska. Då kan det, om jag till exempel som en stor fastighetsägare har x antal 100 kameror som har köpts in i olika vändor, då skulle det vara svårt för mig att kanske tillämpa Axis mjukvara för all min övervakning eftersom jag kanske har till exempel en Bosch-kamera, en annan konkurrent. Men med er så kan jag ju då få in och ni kan hantera från vilken alla kameraströmmar som kommer in. Absolut, och ta ett komplement med att ta Stockholm tunnelbana som var inne på innan. Och Axis-kameror, ett Milestone VMS och så kommer vi ändå in med vår analys för att det är klart det är mer avancerad analys än vad kanske finns inbyggt för i kameran från början så att då blir vi ett komplement för att slutkunden vill ha någonting mer. Va? Så samarbetena där är jätteviktigt och sen tror jag mer på att analys kommer att göras närmare kamerorna i framtiden så vi måste fortsätta driva utvecklingen där mot då, va? Där man pratar om att göra den on the edge. Så att vi måste fortsätta göra det samarbetet och vara väldigt duktiga på att integrera till exempel med teknikleverantörerna. Och så tror jag den här positionen att just att leverera den här bredare lösningen kommer finnas framöver också. Det man kallar Analytics Management System. Det vill säga binda ihop olika kameramodeller, ge ett bra
en bra användarupplevelse för lite större kunder som vill ha mycket kameror. Det tror jag vi har en väldigt relevant position också. Och då tänker jag lite, bara för att knyta upp säcken kring de här teknikpartnerna. De två som sticker ut när jag har skrivit mina analyser och när jag läser om er, det är ju Axis och Mobotics. Och om du bara för att sammanfatta kan beskriva lite de här två kunderna och lite det arbetet ni har gjort med dem egentligen de senaste 1-2 åren. Ja, men båda två där utvecklar ju vi en embedded analytics då, det vill säga att vi kommer kunna göra en Aricity-analys inbyggt i kameran. Och det bygger ju också då på att du har tillräckligt stark processorkraft, alltså CPU i kameran. Så vi har ju dedikerad personal hos oss, embedded-utvecklare som arbetar med teknologiutvecklingsorganisationen hos både Axis och Mobotics för att utveckla då avancerad videoanalys embedded i deras kameror. Oftast är det då kanske den lite mer senare kameramodellen för att det är en starkare processorkraft inbyggd i kameran som klarar av mer avancerad analys. De gamla kamerorna hade ju kanske inte den möjligheten då, utan det är ju de senare som har kommit som har den möjligheten att göra en avancerad videoanalys i kameran. Och det innebär då att du pratar om de här 5-10% som antalet kameror växer med per år. Och då innebär då att de tänker sig att de äldre kamerorna, de är då uppkopplade om man gör beräkningarna på en server som man har antagligen då misstänker en IP-kabel eller ett wifi. Medan här är det så att du kan sätta upp kameran, alla beräkningar sker i kameran. Ja. Vilket gör förmodligen, kan jag tänka mig, att om jag skulle vilja ha min sajt, låt oss säga mitt lager som jag har nu, så vore det väldigt mycket snabbare att skriva upp 10 nya Axis-kameror. Ja. De kan köpa direkt än om jag ska skriva upp 10, om jag ska ha 10 stycken äldre, jag måste dra kablar, jag måste ha en serverhall etc. Ja, det stämmer. Och det beror ju helt på kunden här skulle jag säga. För att ta en liknelse, men bygger du ett nytt köpcenter eller en industrifastighet eller där du kanske kan ha upp mot 100 kameror, då kan du göra analysen på en server. Ska du ha in en kamera i Sveriges 280 000 hemtjänstplatser för att få en falldetektion till exempel, ja, men då måste du måste ha en leverans som är enkelt att sätta upp. Jag menar, kan du sätta upp en kamera och göra analysen i kameran i ett äldreboende eller i en hemtjänst till exempel, då passar ju det mycket, mycket bättre än att ha en infrastruktur och en teknologi som blir för avancerad. Så att det beror lite grann på vilken kund det är och hur man ska deploya den här teknologin. Där ibland kan embedded passa väldigt väl. Många gånger annars så kan en analys på en lokal server eller en central server eller i molnet som vi också kan göra. Det har vi inte pratat så mycket om, men man kan ju också göra själva analysen uppe i molnet också. Så att det beror lite grann på hur kunden är utformad och vilken slutkundsvertikal det handlar om. Okej, utmärkt. Och jag tänkte att nu går vi från teknologin och vi pratar lite mer om traditionella säkerhetsbolagen. Jag vet att ni har jobbat med G4S, ni slöt ett avtal, jag tror det är 2 år sedan nu nästan, med dem. Och jag tänker lite, hur har det utvecklats? Och vi har ju sett att G4S har blivit förvärvad av en amerikansk aktör. Så vi kan börja prata lite med hur har samarbetet gått med G4S då under tiden, de senaste 2 åren? Ja, men den här mergen tillsammans med amerikanska aktören har ju saktat ner en hel del av utrullningarna. Ska säga. Det finns ett uppdämpat behov av nya installationer. Men de initiala länderna vi levererade till har löpt på väl. Men vår förhoppning är att den här mergen liksom ska komma in i mer stabiliserat läge och förhoppningsvis kunna fortsätta utrullningen. För att kommentera de här stora globala säkerhetsbolagen, de är ju ofta väldigt decentraliserade, det vill säga att de har en hög grad av beslutskraft i de lokala länderna eller i regionerna, så det är väldigt svårt att få ett snabbt breddutförande i de här stora organisationerna, utan man får nästan gå land för land för att liksom rulla ut en ny teknologi. Men det är vår förhoppning att fortsätta göra tillsammans med till exempel G4S men även andra stora säkerhetsbolag. För jag misstänker att det är ett arv att många av de här bolagen, jag känner till exempel CQS har ju blivit stora på grund av att man just köpt lokala säkerhetsbolag, och då är de lokala säkerhetsbolagen är fortfarande ganska självständiga gentemot moderbolaget.
Bra. Och min nästa fråga, vi har diskuterat teknologipartners, vi har diskuterat samarbetet med större bevakningsbolag och återförsäljare. Jag tänkte om vi kan prata lite kring direktförsäljning. Vad är det för typer av kunder ni jobbar med där? Ja, men jag ska säga så här, vi har inget självändamål eller egen strategi att jobba med direktförsäljning till slutkund om inte det är så att analys är framstående del i vad man upphandlar. Till exempel om en skola ska upphandla videoanalys, så kan det ju kanske många gånger inkludera kringutrustning och till och med hårdvara ibland. Va? Så att vi har ju en viss form av direktförsäljning mot slutkund. Men jag ska säga, då är det när videoanalys är framträdande del som en komponent i en upphandling till exempel. Annars så jobbar ju vi med vi har ungefär 20-25 personer i vår försäljningsorganisation globalt, och mycket av deras tid går ju även på att bearbeta då återförsäljarledet, till exempel teknologipartners. Så att ett antal fall så jobbar vi direkt mot slutkund, men oftast så går vi ju då kanske via en återförsäljare, systemintegratör eller teknologipartner. Okej, bra. Och jag har noterat att här i Sverige så jobbar ni en del med offentliga motparter. Är det någonting ni gör utanför Sverige också? Och hur ser en sån här upphandling ut med en offentlig motpart för den här typen av lösningar? Ja, men om en offentlig myndighet eller en annan aktör upphandlar videoanalys till exempel, och det sker ju både i Sverige och vi jobbar med ett antal andra projekt runt om i världen också, så det passar oss väldigt, väldigt bra då, med tanke på att vara den här oberoende aktören. Och det är ganska långa processer, det vill säga att från ett projektering och börja skriva en kravspecifikation, komma ut med en upphandling, svara på en upphandling, ett tilldelningsbeslut och start på en implementation. Alltså är den processen kortare än 1 år, då är det en väldigt snabb process. Så att ofta är det ganska långa ledtider på den typen av affärer. Men å andra sidan brukar ordervärdet vara väldigt högt då på den typen av affärer. Okej, bra. Och ni har ju i med förvärvet som gjordes av Agent VI, så har ni i princip blivit ett globalt företag. Och om man tittar på de här olika geografierna ni är aktiva inom, i dagsläget, vad känner ni att tillväxten ser starkast ut och möjligheterna ser bäst ut? Ja, men vi har ju kunder i 90 länder och vi har personal i tror det är 8 eller 9 länder nu. Vi har faktiskt precis rekryterat ny försäljningspersonal i Sydamerika med personer lokaliserade i Sao Paulo i Brasilien. Så det är första gången vi faktiskt har personal fysiskt i Sydamerika. Och detsamma i Japan. Precis också en ny person som började i Japan. Så vi har egentligen 2 helt nya geografier. Och det här är personer med lång och gedigen erfarenhet från branschen. Så det tror vi väldigt mycket på, att det ska öka vår försäljning på de här marknaderna. Som vi kommenterade efter Q2-rapporten så har vi ju sett en stark efterfrågan och stora projekt i Mellanöstern. Men även i Sydostasien som har varit starkt. Och så skulle jag säga att Europa ser vi stora projekt inom rail, inom anonymisering med tanke på GDPR och privacy regulations och även inom elderly care. Och amerikanska marknaden, det jobbar vi med stora projekt som förhoppningsvis liksom successivt kan öka vår omsättning även på amerikanska marknaden. Så att det ser starkt ut i pipelinen på många olika håll runt om i världen. Och jag tänkte avsluta med samma 2 frågor som jag kommer att avsluta de flesta intervjuerna och presentationerna med nu. Och den första frågan är, om man ser, vad tror du är nyckelfaktorn till att ni ska bibehålla och kanske kunna till och med accelerera tillväxten från de här nivåerna ni är på nu? Alltså, som vi varit inne på innan, partnerskapen kommer vara jätteviktiga här. Att vi fortsätter bearbeta de här partnerna i det här ekosystemet. Både teknologipartners, där vi kan finna en stor skalbarhet, säkerhetsbolagen, där vi kan ha en bra utrullning och även återförsäljarledet.
Så att fortsätta bearbeta och engagera oss i stora internationella partnerskap, det är liksom 1. 2, det är att vi säljer kanske till kunder där vi inledningsvis har en lite mindre leverans. Det kan till exempel vara de stora säkerhetsbolagen, men det på sikt då finns en stor accelerationsmöjlighet om man kan få ett breddinförande. Så att vi har ett antal sådana exempel. Vi har pratat om här säkerhetsbolagen till exempel. Att kan vi skala teknologin internationellt i de här säkerhetsbolagen, då finns det en väldigt, väldigt stor potentiell tillväxt där också. Och den tredje och sista faktorn, det är ju det vi inte kan påverka så mycket, utan det är ju makroekonomiska och makrofaktorer egentligen. Komponentbrist som vi kommenterade efter Q2 också, som har påverkat oss ganska mycket. Det stora projekt har saktats ner till exempel. Så att det hoppas vi på att det tillsammans med EMY, som till exempel också var ute efter Q2 när vi kommenterade, kan släppa, vilket gör att vår tillväxt kan fortsätta öka också. Och det tar mig in egentligen på min avslutande fråga. Jag tog den på min tidigare presentation idag, jag tar den med dig också. Det har ju varit väldigt turbulent makroekonomiskt under det här året. Om man bara kan peka på vilka faktorer har påverkat er, hur går dialogerna med era kunder? Ja, men det finns ju flera av kameratillverkarna har ju fått stora supply chain issues. Och det har varit långa leveranstider på vissa kamerafabrikat, vissa kameramodeller, vilket har gjort att en del projekt som vi har engagerat oss i har ju blivit försenade på grund av det. De rapporterar ju att det blir bättre och bättre hela tiden, men vi har inte riktigt sett att det har liksom stabiliserats än. Så jag hoppas att det är då komponentbrist och allmänna supply chain problematik som framförallt hårdvaruleverantörerna har, att det kan stabilisera sig mer. Det gör ju att också våra projekt blir mer förutsägbara och vi slipper leveransförseningar. Okej, utmärkt. Johan, tack för att du tog dig tid att komma hit till Penser Bank. Och tack alla som har lyssnat både online och här.
Välkomna tillbaka allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har Nils Olsson från Lime Technologies. Tjena. Välkommen. Tackar. Yes, tack så mycket för att vi får möjlighet att presentera här idag. Som sagt, mitt namn är Nils. Jag har jobbat på Lime sedan 2006, så relativt många år nu, och tog över som vd under 2021. Innan vi hoppar in och egentligen tittar på Lime lite mer i detalj så tänkte jag skulle ge er en överblick. Och vi har alltid drivit Lime med ett långsiktigt fokus och det har lämnat oss med ett väldigt fint fotavtryck tycker jag. Så tittar man på grafen längst ner, långsiktig lönsam tillväxt år efter år. Och tittar man på de senaste 20 åren så har vi levererat 19% i tillväxt per år i genomsnitt med en 25% marginal. Och det är naturligtvis något som vi är jättestolta över. Men det har inte egentligen, oavsett storlek, hur många marknader vi har varit på, hur många kunder vi har haft, hur många produkter vi har erbjudit, så har egentligen målet alltid varit ett och samma. Och det är att vi ska hjälpa våra kunder att bli riktigt duktiga på sälj och kundhantering så de kan hjälpa sina kunder på ett bra sätt. Så det vill säga ett stort fokus på slutkunden. Och vi gör det genom att vi levererar riktigt vass mjukvara och expertis kopplat till den här mjukvaran i ett och samma hus. Vi har kunnat skala verksamheten så idag finns vi i 6 länder. Vi har funnits i Norden under relativt många år med Norge och Finland sedan 2010, Danmark 2015. Sen öppnade vi upp Nederländerna 2020 och tog oss vidare till Tyskland 2021. Också via då ett förvärv av Userlike, vilket vi kommer komma in på lite senare. Men har då som sagt runt en 400 medarbetare totalt sett spritt över de här 9 kontoren. Genom åren så kan man väl säga att kundvård och kundhantering har ju alltid varit viktigt. Och på en marknad när produkter och tjänster blir mer lika varandra, man skapar mer och mer prispress på marknaden, att verkligen kunna leverera bra kundvård, det är faktiskt ett sätt att verkligen sticka ut på marknaden. Så när våra kunder likt Mälarenergi eller Volvo Finansbank, när de blir belönade för att de levererar bästa kundservicen i sina respektive branscher, där det är framröstat av oss som slutkunder. Det är precis i linje med vår vision och det är då vi når vårt why. Och tittar man idag så har vi runt en 80 000 kunder, 80 000 dagliga användare av våra system och över 6 500 kunder. Så tar man egentligen Lime lite kortfattat och som ni ser här till höger så ska man säga att långsiktig lönsam tillväxt, det är det vi har i vårt DNA. Vi pratar att vi har en sticky business model, det vill säga att vi har mycket återkommande intäkter. Så 61% av våra intäkter är återkommande idag. Vi har en kundbas där vi inte är beroende av en eller ett flertal större kunder, utan vi har en väldigt låg kundkoncentration. Så de topp 10 kunderna står för mindre än 7% idag. Och den största kunden står för mindre än 1%. Så vi gör många affärer med många kunder varje år. Och vi har en stark företagskultur. Vi bygger mycket på att vara ett värderingsdrivet bolag där vi ombordar och rekryterar i hög takt. Där vi lägger stort fokus på att få in de människorna med rätt värderingar. Tittar man på vad vi ska prata om idag då, så ser vi att vi har en CRM-marknad. Tänkte adressera den kort, lite kring penetration. Våran position gentemot konkurrenterna, gå igenom våra 3 olika plattformar. Gå in på lite finansiella nyckeltal och sen så okej, vad är vägen framåt och vad vill vi att vi ska ta vägen? Och börjar man titta på CRM-marknaden så kan man väl säga så här att vi är på en marknad som växer och naturligtvis så är det väldigt positivt i sig själv. Det hjälper ju oss att driva tillväxten framåt. Tittar man på penetrationen på marknaden så ser den relativt lik ut om man tittar på de marknader vi är i med Norden, Tyskland och Nederländerna. Och drar man ett snitt av det där så är det ungefär 50% penetration. Det vill säga med företag med 10 anställda eller fler så är det fortfarande 50% av de företagen som har avsaknad av ett CRM-system. Det kan man tycka är, det är lite konstigt, men samtidigt för oss som CRM-leverantörer är det ju väldigt positivt. För vi har en stor marknad att bearbeta. Och tittar man också lite hur det ser ut med on-prem versus SaaS så finns det fortfarande väldigt många företag som sitter på
äldre on-prem-installationer. Och den marknaden skulle jag säga är väldigt stor i Tyskland. Men den delen som växer allra snabbast, ja, men det är naturligtvis cloud-sidan på SaaS-mjukvaran. Tittar man på vår position, vi tävlar ju idag mot Salesforce och Microsoft. Det har vi gjort i många, många år. Och om man ser på hur ser deras affärsmodell ut? Ja, men de jobbar ju med en indirekt modell. Det vill säga de samarbetar med de stora konsultbolagen. Så de letar projekt där de kan leverera många timmar och leverera då via en tredje part. Tittar man på våran så har ju vi det totalt motsatta. Vi äger hela kedjan, det är där vi har våran unikitet. Vi utvecklar våran mjukvara, vi säljer våran mjukvara, vi inför och implementerar våran mjukvara och vi tar hand om supporten och förvaltningen. Så vi jobbar nära våra kunder i alla led, håller dem i handen och ser till att de lyckas. Och vi gör hundratals CRM-implementationer varje år. Och jag skulle säga att det som sticker ut mest, det är faktiskt supporten. Ringer du till våran support idag så svarar vi inom 3 signaler och du får prata med en människa. Och idag löser vi ungefär 70% av alla inkommande förfrågningar direkt vid första kontakt med kunden. Och jag skulle säga att det är ytterligare ett sätt då för att vara nära våra kunder på alla våra marknader. Tittar vi på produkterna så har vi 3 plattformar idag. Vi har Lime Go och Lime CRM som vi har haft ett tag. Vi har lagt till Userlike då sedan förvärvet i Tyskland 2021. Lime Go är ju en strömlinjeformad mjukvara, relativt standardiserad, där vi har samlat vår kunskap inom sälj och marknad. Och unikiteten i Lime Go är framförallt att den innehåller all data, det vill säga all företagsdata runt om i Norden. Så har du den direkt i systemet. Företagsinformation, du har kontaktinformation, du har finansiell information. Så det gör att om ni tänker er ungefär så som Spotify och Netflix kan göra när vi tittar på musik och film, att rekommendera oss vad ska vi titta på. Så baserat på hur våra kunder och hur deras beteende är i systemet så kan vi rekommendera att du borde nog också ta kontakt med X, Y och Z, för där gjorde ni bra affärer tidigare. Så Lime Go är ett väldigt bra mjukvara, både för inbound och outbound sales. Tittar man på Lime CRM i mitten, där har du en mjukvara vars unikitet ligger i flexibiliteten. För att ge ett exempel, en av mina kunder som har varit kund i många år, BMW Financial Services. Där har du, precis som alla andra bolag, så är de beroende av att de ska hantera företagsuppgifter, kontaktpersoner, de ska ha affärshantering med sin pipeline, de ska skriva noteringar, spara dokument. Men samtidigt har de så många fler behov. Tittar man på vad de säljer ju leasingkontrakt och det innebär ju någonstans att de finansierar de här. Så de behöver hålla koll på vem är faktiskt den som kör bilen. Inte bara den som står som ägare, för de vill ju göra marknadsföring mot den som faktiskt kör bilen, att de ska välja ytterligare och förlänga de här avtalen och förnya dem. Det innebär att vi kan både jobba med att vi behöver samla förarna, vi behöver samla bilarna i Lime. Vi behöver också ha marketing automation så att vi kan göra de här kampanjerna. Och sen så har vi att vi behöver en kundtjänsthantering, det vill säga ett helpdesk-system, för att när någon väljer att skicka en fråga till, så här, ja, men jag ser här att min faktura, jag har en fråga gällande den. Ja, men då ska man ju enkelt kunna kategorisera den, koppla den till föraren, du ska kunna koppla den till kontraktet och så vidare. Så det vi gör är ju att vi har ett standardsystem i botten. Till det så anpassar vi den efter varje företags unika behov. Och det naturligtvis skapar ju en känsla av att varje kund får sitt system. Men ändå får du fördelarna av att du kan ha som du får av ett standardsystem. Den sista delen med Userlike är också en standardiserad plattform gällande kommunikation. Och det vi vill göra är att göra det enklare och underlätta våra kunders kommunikation med sina kunder. Här jobbar vi framförallt genom 3 produkter. Det kan vara allt ifrån att du går in på en hemsida och har en chattfunktion som hoppar upp. Det skulle kunna vara via en chatbot som hanterar de mest standardiserade frågorna. Men det kan också vara olika meddelandekanaler, WhatsApp,
Instagram, Messenger, som gör att vi kan kommunicera med kunderna där de faktiskt är, istället för att de behöver komma till oss. Nyckeldelen är att vi har både en mjukvara, men det är i kombination med oss som leverantör. Att få den här leverantören som faktiskt har ett helhetsansvar, att vi lyckas med vårt införande som är unikiteten. Vi vänder oss främst mot 4 vertikaler. Det är partihandel, eller vi börjar kanske då med utility är lättare. Vi tar real estate, fastighetsbolagen, partihandelsbolagen och industrikonsultsbolagen. Här har vi paketerat lösningar. Vi har gjort många affärer genom alla år, så vi vet vilka behov de här kunderna har och hur vi ska lösa dem. Vi har också referenser som vi har hjälpt tidigare, vilket naturligtvis underlättar om vi ska ha en proaktiv approach när det gäller både nykund och hur vi ska jobba med marknadssidan. Tittar man på det här så handlar det också om att vara en del av deras nätverk. Så att säga, vilka är de vanligaste integrationerna vi måste göra? Utility-sidan, vilka bildningssystem ska vi till exempel ha integrationer med? Och här kan vi komma, för vi har gjort det här sedan 2002 när vi fick den första utility-kunden. Och fortfarande så har vi inte tappat en enda kund i det segmentet. Gör vi det här bra så kommer det här också slå över på standardsegmentet på Lime CRM, det vill säga att det ger ringar på vattnet, att människor flyttar sig till nya arbetsgivare och har då arbetat med Lime i de här vertikalerna. Idag står vertikalerna för ungefär 60%, medan standard CRM står för ungefär 40%. Går vi in på lite nyckeltal då, så kan man titta på, om vi börjar med revenue-sidan, så har vi naturligtvis ett viktigt nyckeltal för oss som produktbolag, är ju att vi har en bra ARR-utveckling, och vi har haft en bra ARR-utveckling om man tittar egentligen sen om man går ett år tillbaka, så den har fortsatt. Jag tycker att där vi är idag, vi växer subscription med ungefär 18%. Vi lyckas behålla våra gamla serviceavtal på ett helt okej sätt. Målsättningen är ju att vi ska byta ut den delen som ni ser är lite mörkgrön i diagrammet. Den ska vi konvertera till en subscription. För idag är det ett serviceavtal där kunderna betalar ungefär 150 kronor per användare och månad, medan en snittkund som kör en subscription-modell betalar ungefär 550. Så att över tid så ska vi förflytta de här kunderna in till den nya modellen och förhoppningsvis då in till vårt cloud. Tittar man på totalen så ger ju det 14%. Det är okej, men där skulle vi över tid kunna göra bättre, tycker jag. Tittar man på våra intäktsströmmar så har vi ju idag egentligen 2 stora. Vi har ju subscription-sidan som växer väldigt bra, och tittar man de sista 12 månaderna så har den vuxit 41%. Och tillsammans med subscription och våra serviceavtal så blir ju det våra återkommande intäkter, och det står för 61% idag. Och de växer på bra. Tittar man på våran andra stora intäktsström så är det ju våran expert services, det vill säga våran konsultorganisation. Och den växer också, och jag vill att den här ska fortsätta växa. Men jag vill att när vi tittar att vår mjukvarudel ska växa fortare. Och det innebär att även om vi växer expert services framöver så kommer det här bli en mindre del av den totala revenuen framöver. Som jag var inne på då, som ni ser den här lite gråa ljusa delen i diagrammet på vänstersidan, det är ju de befintliga serviceavtalen, och där någonstans ligger vi relativt stabilt. Och den intäktsströmmen som mer eller mindre har försvunnit sedan vi började konverteringen 2015 är framförallt våra upfront-licenser som vi sålde. Idag är det ytterst få upfront-licenser vi säljer. Tittar vi på våran revenue så kan man titta på Q2. Då hamnar vi på en tillväxt på 20%, och de sista 12 månaderna så ligger vi på 23%. Vi har ett finansiellt mål på 18%. Den delen, när man tittar på hela den här sliden, så vill jag säga att den delen jag är mest glad för, det är faktiskt utvecklingen i den organiska tillväxten. Vi kommer från en situation förra året där den organiska tillväxten inte var tillräckligt bra. Vi var nere på 8% runt Q3 2021, och det är inte där vi ska ligga. Men vi gjorde ett visst antal ändringar och förändringar och hade en bra plan, och vi lyckades hela tiden successivt förbättra oss. Så vi gick från 8 till 11 till 13,5, och i Q2 så ligger vi på 17% organisk tillväxt. Vilket jag tycker är ett mått som är mycket bättre sätt att se att vi får hela verksamheten att fungera bättre.
Och sen naturligtvis så har vi M&A i vår agenda, vilket kommer vara en del även framöver. Men det är ingenting som vi stressar. Tittar man då på fördelningen mellan Sverige och övriga Europa så ser vi ju då att övriga Europa har presterat bra, tycker jag. Vi ser att vi fungerar bättre i år än vad det gjorde föregående år, vilket är positivt för det är ett stort fokus för oss. Går vi vidare och tittar på lönsamheten så landar vi i Q2 på 26%. Vi har ett mål på 25% och om vi jämför med Q2 2021 så hade vi 27%. Och det här ligger väl ungefär i linje med vad vi vill. Vi vill använda det utrymmet som affärsmodellen skapar att fortsätta investera i tillväxt. Och vi ska ligga över våra finansiella mål. Samtidigt så blir det ju när man jämför perioder under pandemin och jämfört med nu så blir det ju inte riktigt rättvist. Vi är ju ett bolag som vill komma ut till våra kunder, jobba nära dem på lokala marknaderna. Vi vill investera i vår kultur, vilket är jätteviktigt för oss att driva Lime vidare framöver. Så att här är ju en kombination att när man tittar då över tid så låg vi ju 2019 på 22-23%. Vi fick en höjning i Q1 där i 2020 där vi hamnade på 25%. Sen de siffrorna som är under pandemin, ja, vi kan inte besöka våra kunder, vi kan inte vara ute och rösa, vi kan inte investera i personalen på samma sätt. Så att den går ner och blir mer åt den här där vi är nu är fullt naturligt. Och som sagt, vi vill prioritera tillväxt framför lönsamhet, men vår DNA, långsiktig lönsam tillväxt över tid. Tittar man då på våra finansiella mål så ser vi att vi har en tillväxtmål där vi ska vara över 18. Vi ligger på 23 idag, eller sista 12 månaderna. Vi har en EBITDA-marginal som ska ligga över 25 och där ligger vi 26. Tittar man på kapitalstrukturen så net debt i relation till EBITDA, så skuldsättningen, så ska ju den vara mindre än 2,5. Vi ligger på 1,5. Och utdelningen, att utdelningen ska minst motsvara 50% av vinsten. Och där delade vi ut 59% under 2021. Så vad vill vi framåt då? Vi har ett gäng olika tillväxtdrivare. Som jag sa, det positiva är att vi är på en marknad som växer. Och det är klart att man får fundera över hur kommer makroekonomiskt, hur kommer det här påverka nu? Och få vara ödmjuk inför det. Men samtidigt så är det mycket att ha ett mindset. Vi har varit igenom ett par kriser tidigare. Både IT-kris och finanskris och så vidare. Så det här är ingen nyhet för oss hur vi ska hantera det som bolag. Men marknaden fortsätter att växa. Den delen som kanske växer mest är på marketingsidan, vilket jag tror också är lite drivet av pandemin. Vi vill fortsätta utveckla våra länder. Vi har ändå en bra plattform som vi har byggt upp, både i Norden men också nu då i Europa med Tyskland och Nederländerna, och där vi precis är i starten. Och verkligen fokusera på de marknaderna och få dem leverera på ett bra sätt. Det är viktigare än att hitta ytterligare ett land att gå in i på kort sikt. Jag tror att landfrågan när vi väl är där, det hänger väldigt mycket ihop med M&A-sidan. Hittar vi ett bra M&A som kan stärka vår produktportfölj, ja men då kan vi ta en fundering. Ska vi verkligen gå in i det här landet eller inte? Men det är inte det som kommer driva det. Vi har en stor kundbas, 6 500 kunder, vilket är väldigt positivt. Så där har vi en potential både att sälja fler licenser, men vi har en fin add-on-strategi, vilket gör att vi kan sälja mycket kringtjänster inom mjukvara till våra kunder. Och samtidigt som jag var inne på att konvertera vår äldre och befintliga kundbas till en subscription-modell. Och vi kommer fortsätta trycka mycket på utveckling. Vi har rekryterat bra på utvecklingssidan i år, vilket jag är väldigt, väldigt glad över. Vilket gör att vi hela tiden kan släppa nya features som skapar värde för våra kunder. Och kunna kombinera det när vi tittar på kundlivscykeln. Men vad är det vi ska bygga själv kontra vad är det vi faktiskt kan addera med hjälp av ett förvärv. Och vi fortsätter ha ett fokus på våra 4 vertikaler. Fastighet, energibolag, partihandelsbolag och industrikonsultbolag. Och avslutningsvis då, innan vi hoppar in på frågor, så säger jag så här att Lime är ett väldigt kulturellt drivet bolag, vilket har varit det som har skapat många fina av de förutsättningarna där att vi är där vi är idag. Vi är duktiga på rekrytering, vi är duktiga på onboarding. Så nu senast 1 augusti var jag nere i Lund och då välkomnade vi 61 nya medarbetare. Superkul, den största onboardingkullen som vi har haft på Lime.
Och vi gör det här väldigt bra. Och det gäller att fortsätta driva vår kultur framåt och fortsätta investera i den, för att det är det som kommer bidra till en fin tillväxt framöver. Och tittar man då på engagemangsnivån så ligger den idag på 8,1 på en skala 0 till 10, vilket ändå är ett relativt starkt betyg. Vi vill alltid bli lite bättre, så att jag siktar på ungefär 8,5, men vi är på god väg. I alla fall. Så, tack så mycket. Utmärkt Nils. Och jag tänkte börja med en ganska enkel fråga som jag har ställt till många av bolagen som kommer här idag, för att lite förstå hur produkten fungerar. Ursäkta. Vilken typ av avkastning ser kunder på att implementera er mjukvara? Ja, det är en bra. Vi vill ju alltid skapa värde för våra kunder, och det beror, dels kan man ju ha två olika fokus. Tittar man på det ena kan ju vara att det ska bidra till ökade intäkter, och det är ofta när vi jobbar med säljsystem och att vi ska bidra till en effektivare säljprocess. Det är ju en väldigt stor del av våran vardag. Så hur ska vi underlätta för våra kunder att göra fler affärer? Den andra delen kan ju också vara mycket kundservicebetonat. Hur ska vi kunna jobba effektivare? Hur ska vi kunna jobba med digitaliseringen istället för att det skickas massa papper fram och tillbaka? Hur kan vi automatisera de här processerna? Så det kan ju även vara både på intäktssidan, men det kan även vara kostnadsbesparingssidan som vi hjälper våra kunder. Och samtidigt så kan det handla om, jag har en kund som jag tänker på nu i huvudet direkt. Det är en kund som var jätteduktig, som har fått sin kundserviceorganisation att jobba med upselling. Det innebär att du får en väldigt fin effekt på eftermarknadsarbetet genom att när du ändå har kunden i luren, hur ska vi kunna göra mer försäljning på de här då? Så att det är egentligen inom alla spektra. Om man tänker lite, om man tittar på era siffror, och man ser att ARR, det är en lite av en framåtblickande indikator. Och kan du beskriva lite dynamiken som är att ni i dagsläget växer intäkterna lite snabbare än ARR? Ja, men en bra spaning. Och i grund och botten handlar det väldigt mycket om att vi kommer från, det blir ett relativt långt svar, men vi kommer från ett år där vi hade rätt stora utmaningar med expect services tidigare. För där vi hade en relativt stort churn på medarbetarnivån. Det blev efter pandemin när marknaden öppnade upp igen. Vi tappade nästan ingen första året, och det gjorde att de som hade varit kvar men som kanske skulle slutat 2020 slutade 2021. I takt också med att bolag som inte hade rekryterat under pandemin var ju och drog i all personal, för de hade ändå en hyfsad orderbok. Så det fick en dubbel effekt på expect services, vilket gjorde ju att tillväxten på expect services gick ju ner under 2020 jämfört med vad vi borde vara. Och det gör ju att vi möter ju den perioden nu när vi har fått fart och gjort bra grejer på expect services, så får vi bättre tryck i expect services än vad vi då får på totalen, liksom i ARR. Så det är egentligen dynamiken, att nu växer det där på väldigt bra, vilket gör ju att vi vill ju upp mer på ARR också naturligtvis. Och utmärkt. Och en nyckelaspekt för er är ju, som du har berört, är ju rekrytering. Och lite allmänt, hur känns rekryteringsklimatet just nu? Ja, men rekryteringsklimatet tycker jag det är lite lättare faktiskt än vad det har varit tidigare. Det är klart att när det blir lite stökigare på marknaden generellt sett, ja, men då letar man kanske sig till mer långsiktiga bolag som liksom har en annan riskprofil. Och vi är ju ett bolag som har levererat det här i så många år, vilket gör att vi ska vara en bra arbetsgivare både när det går bra och när det går mindre bra på arbetsmarknaden. Så att jag tycker vi har gjort rekryteringen bra, och jag ser att det är lite lättare, framförallt på engineering-sidan, vilket är jag väldigt, väldigt tacksam för det har varit en trång sektor, det har varit jättetufft, och att vi har lättare att få in bra utvecklare helt enkelt. Okej. Utmärkt. Och ni har ju kunder inom ett antal intressanta fokusvertikaler. Och kan du beskriva lite hur dialogen har varit med de här, framförallt kanske inom energi- och partihandel, när du har haft en lite mer stökig omvärld? Ja, och mycket av det vi hjälper våra energibolag med, det är ju, vi levererar ett stöd till dem på kundservicesidan. Så egentligen så är de får ju ännu fler frågor idag än vad de fick för ett år sedan. Så att vi kan hjälpa dem där, det är klart att det underlättar ju, för vi kan ju göra att de kan hantera fler samtal och verkligen liksom inte glömma bort någon kund som ringer in och skapa ordning och reda. Så att jag skulle säga så här rent
utility-sidan är ju väldigt utsatt så som det är nu, men i och med att vi säljer det vi och hjälper våra kunder med i de vertikalen, så är det ju snarare en förutsättning för att de ska kunna jobba effektivt i den här tuffa miljön som de befinner sig i. Om vi tittar på partihandeln då, vi såg till exempel, några av detaljhandelsbolagen som har rapporterat nu och visat vikande siffror. Exakt, men det är bra. Och jag skulle säga den delen av partihandel som vi är ju inte i retail. Så att vi hamnar inte riktigt i den. Däremot så är det ju liksom att komponentbrist och andra delar som försenar och gör det svårare. Men inte utifrån liksom retailbolagen. Okej, bra. Och nästa fråga är ett nyckeltal som jag gillar att titta på, som vi diskuterade här tidigare idag med OneFlow, var just net retention rate. Jag tänkte, hur jobbar ni med försäljning på befintliga kunder? Och ser ni att ni har möjlighet till mer försäljning på befintliga kunder? Nej men absolut, det är ju ett viktigt nyckeltal. Och vi lanserade så här, egentligen en rätt medveten add-on-strategi runt 2015-2016. Och det är ju en del av det som vi har gjort förvärv för att titta på men vad är det någonstans vi ska kunna stärka våra produkter utifrån att vi ska kunna sälja mer till både nya kunder och stärka det där, men framförallt på befintliga kundsidan. Så det gör ju att vi har ju många områden där vi faktiskt där vi kan erbjuda och ta en större del av kundens behov än vad vi gjorde för några år sedan. Det är områden inom e-signering valde vi att utveckla själva till exempel för att vi kände att vi har företagen, vi har kontaktpersonen, vi har kontraktet, vi har affären. Det vi behöver är signeringen. Ja, men det är klart att det är en bra del, för det innebär att det också skapar stickiness för oss. Du har delar som marketing automation som under pandemin var jätteviktig. Där gjorde vi ett förvärv 2017 som naturligtvis var väldigt bra timing på. Det gör att vi kan hjälpa våra kunder att kommunicera mycket bättre. Så att för att göra upsellingen, där tycker jag vi har en bra produktportfölj idag. Sen har vi churnen. Där jobbar vi ju med churnprediktion mer eller mindre. Så vi vet ju vilka nyckelfaktorer för att en kund ska vara nöjd och stanna länder. Så vet vi men vad är nyckelaktiviteter som måste genomföras och vad är det för KPI:er hos våra kunder vi kan titta på. Det kan vara allt ifrån att har vi kontakt med beslutsfattare, när såg vi dem senast, hur mycket använder de våran mjukvara, där man då kan läsa av den här datan och baserat på en scoring så får man egentligen är det rött, gult eller grönt och därefter då får man vidta actions. Så att det här jobbar ju med vår Customer Success-organisation jättemycket med hela tiden och är ju en del i deras vardagliga arbete. Utmärkt. Och jag har pratat om förvärv, nämnde du precis. Min nästa fråga handlar just om det. Vad letar ni efter i förvärv? Ja. Nej, men det finns ett par olika områden som jag tycker är intressant. Och vi har väl sagt så här att vi har ju förvärv i våran agenda och vi letar aktivt hela tiden. Nu har vi valt, jag tyckte att det var väldigt dyrt i slutet av förra året, så då valde vi att egentligen avvakta lite grann. Vi letar aktivt fortfarande. Sen handlar det ju mycket om att då hitta rätt bolag, både produktmässigt men också kulturellt, för där är ju vi. Och det gör att jag har sagt att vi kommer inte stressa någon förvärv, utan vi ska hitta ett riktigt bra bolag, då ska vi slå till i sådana fall. Men det gäller inte bara att stressa bara för att göra det. Vi mappar ju våra behov utifrån kundresan, där vi ser att det finns ett par olika områden i kundresan där vi kan stärka med hjälp av förvärv, som där vi kanske då inte kan bygga själva till exempel. Och min nästa fråga, du har berört den lite i presentationen, men det här är ju en marknad där det finns stora internationella bolag. Ett till och med handlas under ticken, CRM. Ja. Och där är min fråga lite, vad är USP när ni säljer, när ni möter konkurrens från den här typen av bolag? Ja, men dels är det två delar. Det man måste komma ihåg är att CRM som begrepp är så himla stort. Det vill säga att pratar man då Salesforce, vilket de flesta förknippar CRM med worldwide, men det innebär att de är ju globala marknadsledare. Men när du går ner per vertikal, för det är där någonstans att vara marknadsledande inom en vertikal, för vertikalerna är så stora i sig. Tar du inom utility, Salesforce har knappt en kund i utility i Sverige. Och där är ju vi marknadsledande.
Så att det handlar om att nischa sig mot vilken vertikal ska vi vara stark och skapa den positionen inom vertikalerna. Och sen så är det ju vi blir ju ett alternativ till de stora globala jättarna. Vi är en lokal spelare på varje marknad som vill vara nära kunden. Och det finns ju många företag som uppskattar den. När du åker ner till Gnosjöregionen eller då kommer ut till landet. Det handlar inte om att det är Stockholmscentrerat eller då finns det andra marknader att springa på också. Och ni säger det att ni är marknadsledare inom några väldigt specifika och stora nischer. Utvärderar ni nya nischer kontinuerligt? Eller är det ett område som ni skulle titta på förvärv inom? Nej, jag skulle säga att med Lime CRM, för det är framför där vi har våra vertikaler. Lime CRM som plattform är fantastiskt när det gäller att kunna titta på nya vertikaler. Och vi har områden redan idag där vi gör mycket affärer. Så att absolut skulle man kunna bredda till fler vertikaler över tid. Samtidigt handlar det om att ha ett fokus. Det är ju väldigt få företag generellt sett som fokuserar för mycket. Utan det är snarare att man går och blir bredare och tappar lite riktningen. Så det gäller att ha tillräckligt bra fokus för att kunna addera en vertikal. Men det kan man absolut tänka sig framöver. Okej, utmärkt. Jag har egentligen bara 2 frågor kvar. Och den första frågan som jag har är då, om man tittar på era finansiella mål, vad ser du är nyckeln till att fortsätta leverera i linje med dem och som nu senast överträffa vissa något? Nej, men det är ju att få alla länder. Jag är en gammal hockeygubbe, så att få alla 5 att leverera, det är en nyckel för att någonstans kunna skapa den tillväxtmotorn. Att vi har Norge, vi har Finland som är ändå relativt mogna marknader nu. Danmark, Nederländerna och Tyskland kommer underifrån, att de kan bidra. Och samtidigt att vi bibehåller en stark position i Sverige. Det är en nyckel att få helheten att leverera. Då innebär det också att vi kommer kunna leverera bra organisk tillväxt. Och tittar man på lönsamheten, vi har ett av våra kärnvärden är spend your resources wisely. Och det innebär att vi vet hur hårt vi får kämpa för att jobba med intäktssidan. Det innebär att vi också måste hålla och vara försiktiga när det gäller på kostnadssidan. Och avslutningsvis, jag har ju pratat om det mycket, att det är inte alla bolag som använder CRM-system. Och tittar man då, hur står CRM-mjukvara mot andra former av mjukvara i man kallar det för både framförallt cloud-penetration? Ungefär. Nej, men jag tror, alltså tittar man marknaden generellt sett är ju, som jag visade där i presentationen, när Capgemini gjorde den här undersökningen, då ser de ungefär att 50% av marknaden saknar ju fortfarande ett CRM-system. Så att där finns ju en väldigt stor potential fortfarande, både inom vertikalerna men i det generella. Utmärkt. Nils, tack för att du tog tid att komma till Erik Penser Bank. Och tack för att ni har tagit tid och tittat både online och här. Stort tack!
Välkomna tillbaka. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Penser Bank med fokus på mjukvara och tech. Med mig har jag Arto Salman, medgrundare till Education Albert, och Martin, CFO. Och jag tänkte, min första fråga är egentligen den fråga jag alltid brukar ställa när jag träffar bolag. Det är, kan ni berätta lite vilka problem er produkt löser och lite hur er marknad ser ut? Ja, absolut. Det är en bra fråga, men jag tror det bästa sättet att svara på den frågan det är egentligen att gå tillbaks till varför vi startade bolaget, vilken vision vi har, vad som driver oss varje dag när vi går till kontoret egentligen. Och i grund och botten handlar det om att vi vill skapa en individanpassad kunskapsresa till alla barn och ungdomar i Europa. Och det vill vi göra genom våra appar och tjänster som vi erbjuder. Och sättet vi kan göra det på är att vi eliminerar egentligen det fysiska elementet eller den analoga delen i inlärningsprocessen. Och genom att vi gör det så kan vi prisa oss på ett sätt som skapar möjligheten för den breda massan att få tillgång till individanpassad utbildning egentligen då, digitalt. Och ja, det är egentligen det vi gör och det är problemet vi löser. Vi skapar en produkt som blir tillgänglig för den breda massan som annars inte har haft tillgång till det. Okej, utmärkt. Jag tänkte de första frågorna de kommer alltid berätta om strategi i bolaget och fortsätta på nästa är lite om man bara snabbt kan sammanfatta era finansiella mål som ni satt i samband med börsnoteringen. Yes. Så vi har delat upp våra finansiella mål på tillväxt och sen lönsamhet. Och tillväxtmålet är att växa nettoomsättningen minst 50% årligen, där majoriteten ska vara organisk tillväxt, men där vi även ser förvärv som ett komplement. Och det ska då leda oss till en nettoomsättning om 500 miljoner kronor för helåret 2025. Och sen då sett till lönsamhetsmålet, så beaktat branschen vi är verksamma inom, så siktar vi på att ha en EBITDA-marginal på 40% långsiktigt. Och EBITDA som nyckeltal har vi valt för att det bäst återspeglar den underliggande verksamhetens möjlighet att generera kassaflöden. Okej, bra. Och ni var inne på det lite när vi pratade om vision och varför ni startar bolaget. Och tittar man på läxhjälp så får vi både privata läxhjälpbolag som finns på marknaden men även offentliga och volontärstyrda alternativ. Hur möter ni konkurrensen från de här två typerna av aktörer? Ja, det är en jättebra fråga. Och jag tror för att svara på den riktigt bra så behöver man dela upp det lite i kundgrupper och i produkter när man pratar om konkurrenter generellt sett oavsett vilket bolag man pratar om. Men även här. Och tittar man på vilka som är vår kundgrupp eller den största majoriteten av vår kundgrupp som tycker vårt erbjudande är attraktiv och som konverterar bäst och är mest lojala i vår kundbas så kan man, det är familjebaserade hushåll med barn, oftast 1-2 barn, i majoriteten i låg- och mellanstadieåldern. Och tittar man på deras ekonomiska situation så definierar vi dem ofta som medelklassen i Sverige. Och ska du jämföra det med ett läxhjälpsbolag egentligen, ta ett kommersiellt alternativ då, så är det en analog läxhjälpsupplevelse man får och den produkten eller tjänsten kostar i genomsnitt 400-500 kronor i timmen och översätter du det till säg en läxhjälpstimme i veckan så översätts det i månadskostnad på någonstans mellan 1500, 1600 och 2000 kronor beroende på om det är 400 eller 500 kronor i timmen. Då. Och tittar man på samhällsstrukturen så är det oftast den övre skiktet av den ekonomiska skaran som faktiskt har råd med den typen av läxhjälp, analog läxhjälp i hemmet. Och det är inte medelklassen som har de möjligheterna. Så vi ser det lite som att vi attraherar olika typer av kundgrupper så vi ser dem inte riktigt som konkurrenter om vi ska vara ärliga. Då. Så vi är tvärtom ett väldigt bra alternativ till de kunderna som faktiskt har möjligheten att köpa analog läxhjälp. Våra produkter, vi erbjuder matematik, svenska, geografi, grundläggande programmering, biologi och fysik. Obegränsat 24/7 egentligen för dryga 100-lappen i månaden. Så den som faktiskt har möjligheten till analog läxhjälp har faktiskt möjligheten till Albert också. Då. Så vi blir väldigt kompletterande till dem. Sen kan man se det ur ett tillgänglighetsperspektiv också. Att oavsett om det är en kommersiell läxhjälp man pratar om analog då, eller en ideell variant som du också nämnde så är det ofta förknippat med logistik för en förälder. Man behöver
planera hämtningar och lämningar, man behöver schemalägga, man behöver lämna och hämta barnet till de här läxhjälpstimmarna oftast. Då. Och det är inte säkert att barnet just vid det tillfället också är mottaglig för kunskap. Så tillgänglighet är också en väldigt viktig faktor som är värd att nämna, tycker vi då. Sen sist men inte minst så är det möjligheter som dyker upp med teknisk innovation och mjukvara och design framförallt och användarupplevelse för barnet. Och med den tekniken vi har och de produkter vi har så kan vi skapa produkter som barnen faktiskt vill använda. De vill använda våra produkter och samtidigt lära sig, och det är en otrolig konkurrensfördel, tror vi då. Så ska man summera det så är det prisbild, tillgänglighet och användarupplevelse. Utmärkt. Och ni har ju byggt upp en position som marknadsledare på den svenska marknaden. Och kan ni berätta lite hur ni har nått den här positionen? Ja, det är givetvis inte en enskild parameter eller faktor som har bidragit till det, utan vi tror att det är en ackumulerad effekt av väldigt många olika saker som vi har gjort. Men ska man lyfta några saker som vi tror har bidragit till det, eller varit signifikant bidragande, så är det tror jag, vår organisationsförmåga att vara väldigt snabbrörliga och agila och anpassa sig till varje rådande marknadssituation vid varje given tidpunkt egentligen. Jag kan ta några exempel. Vi startade bolaget för dryga 6 år sedan, mellan 6 och 7 år sedan, och vi började faktiskt sälja till skolor. Vi definierar som B2B-marknad och började sälja till skolor. Och vi insåg väldigt snabbt att det är en trögrörlig bransch. Det är långa säljcykler och oftast ganska låga transaktionsbelopp. Så ungefär 1 år in så svängde hela organisationen om och svängde om till en direkt till konsumentaffär. Då. Och det är inte lätt att göra det, men vi lyckades. Och vi hade örat mot rälsen, kunde lyssna av marknaden och tog snabba beslut och svängde om. Ett annat exempel är när covid slog till. Då såg vi att beteendemönstret ändrades bland hushållen. Efterfrågan förändrades väldigt mycket, och det var samma sak där, att vi behövde vara väldigt snabba på att ta fram nya produkter, nytt erbjudande framförallt då, för att mätta efterfrågan egentligen på marknaden. Så det skulle jag vilja lyfta upp som en grej. En annan grej är marknadsföring. Det har varit svårt. Det har varit väldigt svårt. Men att vi faktiskt har lärt oss under ganska kort tid att vem som är vår kund och vart befinner de sig, hur kommunicerar man med dem, hur konverterar man dem, och faktiskt uppnå en tillfredsställande nivå av ROI på dina marknadsinvesteringar som du gör då. Så det har också varit väldigt bidragande då. Ni har vuxit till en väldigt stark position på den svenska marknaden. Men ni har även börjat etablera er och utvärdera etablering på andra marknader. Och kan ni beskriva lite hur det ser ut när ni utvärderar en ny marknad, till exempel den polska marknaden? Absolut. Vi börjar ju med att titta hur läget ser ut på den marknaden. Vad finns det för aktörer? Finns det redan någon som är etablerad? Vad gör de? Men sen litar vi också väldigt mycket på den data vi faktiskt kan samla in. Vi har byggt en produkt som är väldigt modulariserad. Det är inte en stor investering för oss att lokalanpassa den. Och då vill vi hellre ta besluten på att faktiskt köra ut en lokal produkt. Börja se, kan vi replikera vår kundanskaffningsstrategi? Hur ser trafiken till hemsidan ut? Hur ser konverteringsgraderna ut? Finns det liksom en efterfrågan och lyckas vi nå ut med vårt budskap? Och håller det så tar vi nästa steg egentligen i processen, som är: hur ser användningen ut? Hur ser engagemanget ut bland de som kommer in? Hur länge stannar de? Hur ofta är de inne? Och visar alla parametrar att vi rör oss i rätt riktning, då gör vi egentligen en utvärdering att är det värt att fortsätta investera på den här marknaden eller är det inte det? Så det är en väldigt iterativ men rätt standardiserad process för oss att komma ut på en ny marknad. Okej, bra. Och slutligen, som avrundning på mitt segment jag kallar för strategi, så tänkte jag att ni har gjort, sen ni kom till börsen, har ni gjort ett antal förvärv. Och om ni kan beskriva de här förvärven och lite vad de har adderat. Absolut. Så i slutet på 2021 så förvärvade vi ett bolag som hette Jaramba, som egentligen också är ett B2C-bolag, men där deras produkt är då med till ett yngre segment än vad vi tidigare erbjöd. Så det var då från 1 till 5-åringar. Så de har ju
breddat vår målgrupp i ålder så att föräldrar kan komma in som våra kunder när de har barn i yngre åldrar. Och sen i slutet på februari i år så förvärvade ett bolag som heter Temadag som är verksamma i UK. Och de säljer mer direkt till skolor, så där har vi breddat och har nu utöver vårt B2C-segment även breddat med B2B. Okej, och nu tänkte jag att vi rör oss från strategi och pratar lite produkt. Och där är min första fråga ganska rakt på sak. Vad är det som skiljer er produkt ifrån de konkurrenter ni ser på de lokala marknader där ni är inne? Ja, så om vi tar till exempel vår konsumentprodukt så är den största enskilda skillnaden är att vi är totalt läroplansanpassade. Så det är löftet vi ger till våra kunder, att gör ditt barn det den ska i vår produkt så ska den lära sig allting för sin ålder och enligt läroplanen på den lokala marknaden, på det lokala språket. Och där skiljer vi oss markant från majoriteten av konsumentprodukterna som kan vara utbildningsspel eller spel med element av utbildning som är roliga att använda men inte heltäckande i termer av läroplan. En annan stor skillnad är spannet i åldrar vi täcker. Vi täcker allt från egentligen när man börjar förskolan tills man går ur grundskolan i Sverige och motsvarande på övriga marknader också. Och det finns väldigt få konkurrenter som har den bredden. Och det är egentligen för att göra det enklare för familjer, både små familjer men även stora familjer som har barn i olika åldrar, att man går till en plattform och där finns de ämnena som är relevanta för både de minsta barnen men även de lite äldre barnen. Okej, så man ska sammanfatta då, om man skulle ha en familj med låt oss säga 2 barn så har man ett konto hos er och i kanske andra eller tredje klass så övar det yngsta barnet på multiplikationstabellen och det lite äldre kanske då räknar med bråk. Absolut. I samma app då. Och det är egentligen det som blir läroplansanpassningen, att man väljer ut de stegen som man lär sig vid en viss ålder då. Absolut, och det är för matematik men sen även för olika ämnen. Att man har tillgång till engelska, svenska, programmering, geografi, fysik, biologi i en och samma plattform. Och nästa fråga är lite kopplat till det, för som vi pratade om tidigare, ni utvärderar hela tiden nya geografiska marknader. Och min fråga är, hur har ni byggt er produkt för att anpassa sig för detta? För skolan ser ju annorlunda ut i Sverige, Polen, Danmark, UK. Ja, och det kommer mycket från när vi startade bolaget. Så vi började ju med matematik och vi började i Sverige. Och både jag och Arta visste från början att det är inte en tillräckligt stor marknad. Vi kommer behöva gå till andra marknader. Och matematik är tacksamt, det är ett ganska universellt ämne. Så då byggde vi plattformen på ett sätt som ska göra det enkelt för en lärare eller motsvarande i ett annat land att kunna gå in och göra en mappning. Okej, men vad har ni för innehåll? Vad täcker det in för kunskapsmål? För vilken ålder? Och sen så kan man lätt i vårt system identifiera då, okej, men här finns det gap mot den polska läroplanen eller den norska läroplanen. Sen är det också val av ämnen är ju en stor bidragande faktor också. Matematik som sagt väldigt universellt. Vår engelska produkt är global. Där har vi ännu inte valt att investera i ämnen som kräver väldigt tung lokalanpassning. Som till exempel historia kanske. Där det går inte att göra det lika effektivt helt enkelt. I alla fall inte i framtagande av innehållet. Så man kan sammanfatta, om man tar matematik som ett exempel, då kanske det är så att i Sverige här börjar vi lära oss decimaler innan vi börjar lära oss bråktal. Men i andra länder så kanske man börjar räkna med bråk innan. Precis. Så en lärare går egentligen in och i vårt system för lokalisering då säger men det här lär man sig i årskurs 3 i Polen medan vi har det i årskurs 5 i Sverige. Och sen så bygger man ihop de här modulerna till en årskurs som levereras i plattformen för en ålder. För en förälder väljer alltid ålder på sitt barn när man registrerar sitt konto. Och då paketeras det ihop till den lokala marknaden. Okej, och en sak som jag har noterat, ni skrev en nyhet om det i måndags, är att ni jobbar väldigt mycket med
tredjeparts IP era produkter. Senast var det Babblarna, vilket är något ganska okänt för mig som ungkarl. Men kan ni beskriva lite hur det här hjälper er i både er försäljningsprocess och er relation med era kunder? Ja. Tittar vi totalt i gruppen så jobbar vi väldigt lite med tredjeparts IP. Och det ser man ju i de bruttomarginalsiffror vi uppvisar. Det är 90% plus. Vi äger i princip allt vårt innehåll. Men sen så har vi i vissa fall hittat innehåll som vi inte kan köpa, det är för dyrt, eller inte vill investera i själva, och där gjort samarbeten med andra bolag som har tagit fram ett sådant innehåll. Sen är Jaramba lite unikt då. Jaramba som vi förvärvade innan vi förvärvade dem har haft en tydlig strategi att jobba med kända varumärken, både lokala och globala. Så de PM vi har gått ut med kring till exempel Babblarna, vi gick även ut med Bamse tidigare i år, är kopplat till Jaramba-produkten för förskolan. Men det är ett sätt att skapa relevans för den målgruppen, att de kan lära sig saker och öva med karaktärer som de känner till sedan tidigare och känner starkt för. Och en fråga lite på samma ämne är ju det här med, ni jobbar ju även då med de som tar fram läroböcker. Kan du beskriva lite hur det fungerar? Ja, och det är mer för de äldre barnen. Där jobbar vi mest för att skapa en större relevans. För ju äldre du blir, desto viktigare blir kopplingen till exakt vad du gör i skolan här och nu. Det är inte lika viktigt för en 3-åring, 4-åring, 5-åring. Det finns inte den tydligheten i att man har matteböcker i skolan. Men när man kommer upp i mellanstadie och högstadie, då blir den kopplingen viktig. Och där jobbar vi med större förlag i Sverige för att säkerställa att det innehållet vi levererar i plattformen, det motsvarar verkligen det som man sitter med i skolan på daglig basis för att hålla det relevant och läroplansanpassat. Okej, utmärkt. Och i nästa del av intervjun då tänkte jag fokusera lite mer på de operationella bitarna. Och ni är ju ett bolag som säljer till stor del mot konsument. Så därför undrar jag, kan ni beskriva lite hur ni jobbar med olika typer av marknadsföringsinvesteringar? Vad driver er budget och vilket syfte fyller de här olika marknadsföringskanalerna? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag tror i grund och botten handlar det om att lära känna din kund. Vem är din kund? Vart befinner de sig? Hur ska du kommunicera med dem? Och för oss handlar det om att vara där våra kunder finns. Och vi har landat i något som vi kallar för omnikanalstrategi när det kommer till marknadsföringsinvesteringar. Då. Och precis som du säger, det handlar om att förstå syftet med varje kanal. Vi använder oss av displayannonsering, influencers, native-annonsering, native redaktionella texter egentligen, eller tidningsartiklar men i reklamformat. Då. TV-reklam och väldigt mycket social media som är mer performance-driven. Vi är i grund och botten väldigt performance- och konverteringsdrivna i vår kultur i bolaget. Då. Men för att få performance-kanaler att faktiskt performa väldigt bra, leverera bra resultat, höga volymer till låga kostnader, så behöver du förse dem med väldigt mycket information då, eller trafik om vem din kund är. Då. Ta displayannonsering som ett exempel. Syftet med en sån kanal, det är inte att konvertera en kund, utan det handlar om att driva väldigt mycket trafik, billig trafik till din sajt. Men de konverterar inte från den kanalen, utan sen får du använda dig av något som heter till exempel retargeting-kampanjer, och då använder du den trafikinformationen och förser det till dina retargeting-kampanjer, och sen konverterar du dem till exempel via social media som ett exempel. Då. Och kopior som vi mäter därifrån, det är framförallt volym. Då. Volym som är antal nya kunder vid varje given tidsenhet, och kundanskaffningskostnader. Vad kostar varje kund att dra in? Och sen behöver vi sätta det i relation till vad en kund faktiskt är värd. Och det översätts i våra operationella kopior till något som vi förkortar till LTV, då, livstidsvärde. Vad är ett livstidsvärde på varje abonnent eller kund vi drar in? Och så behöver man hitta en bra ratio mellan livstidsvärdet och kundanskaffningskostnad. Då. Och det är den vi parerar emot egentligen hela tiden på daglig basis. Då. Ser vi att kundanskaffningskostnaden går upp och att marginalerna blir för låga jämfört med livstidsvärdet, vad kunden faktiskt genererar, då drar vi ner på kostnader eller försöker iterera om och optimera ner kampanjen så att kostnaden går ner. Då. Så
Ja, det är egentligen ration mellan LTV och kundanskaffningskostnad som vi förkortar till CAC då, som ligger i grund för våra marknadsföringsinvesteringar. Så det kan vara vettigt att förtydliga även att ser vi att om vi rapporterar ett kvartal till exempel och ser att marknadsföringskostnaden har gått upp, för oss är det positivt. För det betyder att vi hittat en nivå i den här kampanjen som vi känner oss väldigt trygga med att fortsätta investera i. Det kan vara bra att förtydliga det. Och ibland när vi drar ner på kostnaden, då gör vi det för att vi medvetet känner att ROIn eller de pengarna vi får tillbaka för att spendera i de här kundanskaffningsaktiviteterna, de är inte tillräckligt höga. Så vi vill i alla fall ligga på åtminstone en ratio 2 då. Så lägger vi ner 1 krona i marknadsföring så vill vi åtminstone ha 2 tillbaks i intäkter över sin livstid då. Så det är det vi optimerar mot hela tiden. Okej, bra. Så man ska sammanfatta egentligen de olika mediekanalerna. Man har de väldigt breda, det är för att bygga, kalla det brand awareness, man ska veta vem Albert är. Så när man sen ser det i en kanske mer riktad kampanj så ska man tänka, just det, de här känner jag igen, det är digital läxhjälp och jag är intresserad just nu. Är det lite så man ska se? Ja, men absolut. Nu gick jag inte in på alla kanaler, men ta TV som ett exempel. Du kan ju inte klicka dig på en TV-annons och komma till sajt och konvertera och köpa, utan det handlar om att bygga top of mind och varumärkesbyggande. Samma sak med utomhusannonsering till exempel. Det handlar om att bygga varumärke. Och bygger du ett tillräckligt starkt varumärke och sen kör igång konverteringskampanjer till exempel i social media, så är sannolikheten mycket högre att det blir högre klickfrekvens och konverteringsgrader på sajt för att kunden eller den personen som faktiskt klickar sig har hört talas om oss någon annanstans då. Så det handlar om att hela tiden optimera mediamixen för att få en så bra nettoresultat i antal nya kunder hela tiden då. Så precis som du säger. Utmärkt. Och man har märkt av att det är ett lite instabilare makroklimat just nu. Man pratar mycket om att det kommer att finnas mindre pengar att spendera. Och har ni märkt att, för ni köper ju en del annonser misstänker jag, har ni märkt att annonspriser har förändrats något? Vi mäter ju ROI väldigt mycket och ett resultat av bra ROI det byggs upp av bland annat annonspriser. Det är ofta flera olika faktorer. En effektiv kampanj kan bestå av det är billig annonsering eller väldigt bra annonser till exempel, ett bra erbjudande då. Men vi mäter ju makroklimatet i andra termer egentligen. Och för oss är det, vi får den datan väldigt snabbt i en konsumentmarknad, för du kör igång en kampanj och sen ser du direkt hur den performar. Hur beter sig trafiken på sajt? Har konverteringsgraderna gått ner? Då kan det vara att det kanske är lite mer priskänslig marknad. Eller kostar besökarna mer eller mindre? Om besökarna kostar mindre, då kan det bero på att annonspriserna har gått ner. Då. Men det korta svaret är nej, vi märker inte av det. Vi har fortfarande väldigt bra performance i våra kampanjer som vi kör. Konverteringsgraderna är stabila. Så vi påstår att det inte påverkar oss just nu i alla fall. Okej, intressant. Och vi har pratat om att ni kommer ju från början en B2B-värld och ni har kommit tillbaka till B2B. Men jag tänker, kan vi prata lite om er business-to-business-modell och hur kundbeteende skiljer sig mot er business-consumer-ben? Och lite de förhållanden som handlar i storlek. Ja, absolut. Vår grupp totalt per Q2, vi stängde Q2-rapporten, så omsatte vi på årlig basis ungefär 131 miljoner. Och av de 131 miljonerna är ungefär 30 inom B2B-benet och 100 i B2C-benet. Som dryga 20% säljs mot skolor och lite mindre än 80% säljs mot konsumenter. Jag tror den stora skillnaden är egentligen den finansiella profilen i de olika kundsegmenten. Då. Om du tar konsumentdelen så är det färre antal kunder men mycket högre intäkt per betalande kund och månad då, jämfört med en skolkund eller skolelev. Då. Och inte bara det, vi har inga bindningstider på konsumentdelen, så det kan bli lite mer volatil kundinflöde och utflöde jämfört med mycket längre kontrakt i skoldelen. Så det blir mycket mer stabil och långsiktig
kassaflödesdrivande affär i B2B-benet, medan den stora delen av tillväxten kommer från konsumentdelen som är mycket mer snabbrörlig och som man kan skala mycket snabbare. Då. Vi skalar den digitalt egentligen, medan B2B-benet det handlar väldigt mycket om att bygga en effektiv, högpresterande säljorganisation och i varje land du är aktiv i. Vi gillar att kunna balansera affären mellan de här två affärsområdena väldigt mycket. Så det ger oss valmöjligheter i att deploya våra investeringar där vi känner att just nu har vi väldigt bra effektivitet eller ROI på pengarna här, eller just nu har vi det kanske inom B2B. Då. Så vi har alltid möjligheten att investera där vi känner oss mest trygga. Då. Så man kan säga det lite att B2B-benet, då vet man att här har man ett stabilt kassaflöde. Det här stabila kassaflödet kan vi använda sen att investera i B2C-verksamheten där viss volatiliteten kan vara lite högre på grund av med nästkommande fråga, men också på grund av som säger hur ROI utvecklats. Absolut. Men tillväxten sker betydligt snabbare i B2C. Ja, absolut. Bra, och min nästa fråga är, vi diskuterade era finansiella mål i början. Och en nyckel, i alla fall som jag ser det för att nå de här finansiella målen om här med skösa tillväxten, det är ju att hålla churn rate under kontroll. Churn, som jag pratade om tidigare, är ju ett annat ord för kundbortfall. Och hur jobbar ni för att kontrollera churn rate och hur lite utvecklas den över tid? Ja, och där kan vi ju fokusera på B2C-delen, för som vi redan var inne på tidigare, B2B-delen har en väldigt låg churn. Där lägger vi mer av krutet på nykundsidan. Men i konsumentledet så är det egentligen två olika parametrar. Om man tar den lite mer långsiktiga och successiva så är det handlar ju i grund och botten om att skapa produkter som barnen älskar att använda och där föräldrarna ser nyttan av användningen. Där sker ju majoriteten av våra investeringar om man tittar på liksom personalsidan. Kontinuerlig vidareutveckling av produkterna, löpande AB-tester, löpande kvalitativa studier för att se men vad är det våra kunder vill ha, vad är det som presterar bäst, vad ska vi utveckla mer av, vad ska vi utveckla mindre av. Och hela produktportföljsexpansionen som har skett senaste 1,5 åren har varit en stor nyckel i det. Att kunna erbjuda ett större värde till en liten prisökning egentligen. Sen finns det en annan del kopplat till det och det är på erbjudandesidan och det är lite mer optimering kan man säga. Så hur optimerar du nyckeltalen, både kundanskaffning och churn med olika prissättningar, olika erbjudanden, längder på gratisperioder. Ett exempel där är till exempel årsabonnemangen. Vi har alltid haft månadsabonnemang men släppte i förra veckan ett AB-test med årsabonnemang. Så går man in på vår hemsida idag så har man 50% chans att man blir presenterad med ett årsabonnemang. Och där mäter vi och utvärderar egentligen olika erbjudanden mot varandra för att se vad driver ner churn, vad driver upp LTV:n och även egentligen intäkten per kund och månad. Men långsiktigt så är det konstant, kontinuerlig, systematisk produktutveckling och göra användarupplevelsen bättre. Och är då, som vi diskuterade tidigare, bland då förskoleålder, blir då tredjeparts-IP ett sätt att kunna åstadkomma detta? Absolut, absolut. Okej, bra. Och om vi känner då, ni har era finansiella mål, och blickar lite, hur känner ni om dem? Är det en extremt högt spänd båge eller känner ni att ni rör i takt mot dem i dagsläget? Nej, men om man kollar på hittills 2022 så har vi ju växt vår nettoomsättning nu första halvåret 110% gentemot föregående år. Så hittills så tycker vi att vi ligger väl i linje, så det är klart att procentsatsen kommer ju gå ner när det absoluta talet ska öka än mer. Men vi är optimistiska för framtiden och tycker att vi taktar på väl gentemot de finansiella målen. Och sett till liksom lönsamhetsmålet som förvisso är på lång sikt, men där säkerställer vi att vi inte bygger en större organisation än vad som behövs, och majoriteten av vår kostnadspost är ju, som Arta nämnde, marknadsföringskostnaderna som vi kan öka och minska när vi ser att ROI:n finns där. Och slutligen tänkte jag att ni alla kan få ge varsitt svar på min sista fråga. Och det är lite, om man kan sammanfatta kort.
vad ni tycker är det mest intressanta just nu med Albert som bolag och varför man bör, som till exempel läsa en investeringsanalys, lära sig mer om bolaget. Ja, men jag tycker det är en fantastisk rolig fas vi befinner oss i bolaget om man jämför med historiken. Nu kan jag och Salman prata om mycket mer historik för vi har varit med sedan start, men vi har gått på de stora nitarna. Vi har lärt oss väldigt mycket. Vi kan eliminera de stora riskerna i affären och fokusera på att bygga ett långsiktigt stabilt bolag med hög tillväxt. Och vi levererar på det vi sagt att vi ska göra hela tiden och har alltid gjort det. Och vi känner oss bekväma med de finansiella målen som är kommunicerade. Och vi har ett väldigt fint momentum just nu, både i egentligen operations i B2C-delen och tillväxttakten där, men också jättespännande med att vi får till ett nytt affärsområde med B2B och vi ser jättemöjligheter där att sy ihop erbjudandena och skapa ett erbjudande som passar eller knyter ihop både elev, förälder och skola då. Och det tror vi kan skapa jättefina möjligheter över tid. Ja, nu tog ju han mina som vanligt, men jag håller med. Det var inte länge sedan vi satt och fick förklara vår syn på vad som händer efter covid. Där många trodde att er typ av produkt, har det varit en boost från covid och vad kommer att hända när livet återgår lite mer till det normala. Och där vi har visat efter covid att vi fortsätter att växa, vi fortsätter att leverera på det vi har sagt. Och nu har vi en extremt spännande fas framför oss just i vad som kanske är min hjärtefråga då, knyta ihop B2B och B2C-affären och inte titta på dem separat. Få till ett ekosystem där vi kopplar ihop förälder, lärare, elev med ett erbjudande till skolan, ett erbjudande i hemmet och vilken påverkan det ger på de operationella nyckeltalen. Det ser vi fram emot och har börjat ta de första stegen mot i och med förvärvet av Samdog. Jag försöker ta det som kvarstår här, men jag ser väl förutom som har nämnts tidigare så ser jag en väldigt trigger i att Europa som vi fokuserar på som marknad är väldigt fragmenterad. Det finns många enskilda aktörer i olika länder men det finns ingen tydlig ledare. Så där ser jag som en trigger framåt att vara den som konsoliderar den europeiska marknaden. Där finns fantastiska möjligheter. Utmärkt. Arta, Salman och Martin, tack för att ni tog er tid att komma hit till Erik Penser Bank. Tusen tack. Tack för att vi fick komma. Tack alla som har tittat både online och här i rummet. Tack så mycket.
Hej och välkommen till Penser Bank och vår temadag för mjukvara. Jag heter Marcus Almrud och jag är analytiker här i banken. Today I have with me Christian Fredriksson, who is CEO at Fingerprint Cards. Hi Christian. Hi there. Thanks for Good to being be with here. us. Thank you. I will leave the word to you and then I'll come back in a bit with some Q&A. Over to you. Thank you. Thank you very much, and welcome to the world of fingerprint cards and biometry. Let me go through a few topics. I think first on our vision. What do we believe in? We believe in a secure and seamless universe where you are the key to everything. We believe biometry is going to more and more devices in access, in IoT, and we are already moving outside of the mobile, which has been the stronghold of fingerprint cards and where biometry really hit the mass markets. And obviously the areas we are talking about outside of mobile is PC, payments, and access. These are the new growth areas for us, and I will explain for you, of course, what is still happening in mobile and the PC and payments and access markets. And we believe that as in the car industry, you would be a naked driver. You don't need anything with you. You are the key to everything for yourselves, whatever access in physical or digital form you will be using. Let me move ahead from that vision and that view on what are we thinking ourselves and what are we doing in this company. We got started in mobile, which is typically where we are most known. It is a big volume market. It has been over 90% of our revenues as a company, and it has been a roller coaster ride, to say the least. Again, latest with the COVID shutdowns in China. This is a fantastic, competitive, and very hard market, and also has a lot of roller coaster in it. Every few years, you seem to end up in a little bit of a temporary drip or tripping, even a speed bump, you would say, in the mobile industry. I will go through then what we are doing to grow our market share, to position ourselves strongly in PC, in payments, and access, which are the new growth markets for us as a company. We are the leader in the mobile segment with the capacitive sensor, and I will explain you also what's happening there with the in-display or the optical solutions in the mobile market, which is a brand new market for us, even if we are coming later into that market. We are increasing our share of revenue from the 90% in the mobile to actually about around 25% outside of mobile this year, or outside of mobile capacity this year. And of course, that is both because of the growth in these new areas, but of course also, I have to admit, because of the decline in the mobile that we have seen because of the lockdowns, specifically the lockdowns in China, even if there are challenges, but they are more minor when it comes to the global consumer electronics drop that has happened. Let me run through a little bit on these different separate areas for you. But before I go to that, there has been questions also on us. What do we do? What is the system that we deliver? Why is Fingerprints leading in this area? Why are we able to do big volumes and good quality, which is excellent performance, world-leading performance, that at the end of it counts? Are you able to deliver volume in huge volumes, in hundreds of millions of units, and with constant, very good quality, very good security and performance every single time? And the key for us has been and continues to be a complete skill set around delivering the whole system. For us, it is when we deliver a sensor, we deliver the biometric algorithm that comes to it, which has a machine learning, the kind of starts of artificial intelligence, if you may, but mainly you would call it machine learning in terms of adapting, learning all the time. That biometric algorithm skills is extremely essential in doing a good performance, but we also have software development. We have the ASIC silicon chip development that we build upon, which is the lowest power consumption. We can do different form factors, even bendable and adaptable to many different applications that we need to be able to build this. And then we have the design and integration expertise, which is very
important for us to do continued design wins in different areas when we move to different mobile phones, when we do move to different form factors. That is, of course, extremely important for us to be able to deliver that consistently and very fast for us in these competitive industries globally now. We have a lot of tools, range of tools for evaluation kits, development kits, for capacity or capture of images and the production testing. We are influencing the production when it comes to the module houses and others together building this, and that's also an essential part for us. And of course, the personal support that comes from us with the people that we are available to doing this. This overall system performance is key. Many players have different parts of these and they try to combine them, but the capability for us to perform every time with excellent security, excellent speed, and just always right, that is the skill set that we have, why we are able to continue to be the market leader and why we can build so good systems. That is very core for us and very important for us to, of course, maintain and continue innovating in this space. Now, we're a product company and we're proud of that. It is fantastic to show some of the products that we do. And there are a lot of innovation that goes into this one. There's a lot of hard work, a lot of cool things that we bring to market. Let me explain some of these ones. It is a very broad portfolio that we can do in biometry today. This is only showing some of the form factors that we have. I'll explain a bit more of it. We are, of course, the undisputed leader in biometric solutions for payment cards, so where, of course, the fingerprint cards name even comes from, as the original invention was done in that space. It's taken a long journey to get to that, and last year you could say that we really got going with selling biometric cards into the payment industry. Here you see one of them. The next one is access cards, which are used now, and that is a very strong growing segment. It's access card for added security. We have all kind of other wearables, smartwatches, home solutions that are coming with biometry as well. And then you have the PCs, which is now a great new entry for us that started last year for us really to get into the PCs, where we are gaining market share and we expect to continue doing that. And then, of course, here down on the right, you have the most well-known for us, which is, of course, has been the large volume market, which is now the sign-mounted sensors that we have, which is very interesting for us and continues to be, even with the challenges in the mobile market, it is a fantastic industry to be in, of course. It makes you very good at delivering volumes, very good at being competitive, that you have to be in that industry. And now, of course, lately, then the recent, our entry coming into under-display sensors, which significantly expands our addressable market, even in the mobile industry. Now, our revenue mix is shifting, as I said, now obviously because we are growing these segments, but yes, unfortunately also because we have a drop in mobile this year, which you have seen because of the drop in the second quarter for us and that challenge that came from the lockdown in China. And as said, overall still we continue and we see that the mobile will bounce back. And then we still see that the revenue growth in the new areas will outpass the mobile capacity. And it will be about 25% out of mobile capacity this year, and it will continue to grow that percentage in diversification for us next year. And the coming years, we expect that to continue in these new areas, which is the PC access as well as payments industry now. Fantastic new industries for us to get into as well. Now, let me go through a little bit more on these actual markets then, so you get a view. Here you see the big PC OEMs, as we call them, and their market shares in the pie to the right. So we have now delivered our sensors in over 40 PCs and Chromebooks for ourselves. These are in Lenovo, Dell, Acer, Asus, Google, HP, Huawei, Microsoft, Samsung, and Xiaomi, just to name those that have been already launched. And we are sole fingerprint sensor supplier in Chromebooks. And we expect to continue growing in this one. This is obviously not the same volume overall as the mobile,
but it is better ASP or average selling prices. It is also more solutions in terms of security, in terms of memory. So it gives you a lot of opportunities to innovate. This is a very wonderful market for us to enter now, where we expect to gain market shares, even if the penetration rate here is in a little bit over 20% for the PCs for biometry at the moment. It is growing, whereas, for example, in mobile, it is biometry in mobile is already 85% penetration rate. This is a fantastic new area for us, and we expect to continue to deliver good growth in this space. And we have so far been delivering to 4 out of the 6 top PC manufacturers in this world, and we continue to working hard on expanding in those cases to new models and new players. Now, access, or it could be also called access combined with IoT, because this is not only about access actually anymore. This is coming into many, many different form factors. Mobile phones is very clear. It's a few big old OEMs, huge volumes. PC is also actually dominated by, those 6 players in the PC OEM market, and we are with 4 of the 6, so it's fairly clear on what you need to do and deliver. In access industry and the IoT industry, it is new things happening all the time, new markets coming for us all the time, smaller segmentation, smaller volumes, very different form factors, higher gross margin as there is in PC as well. Because of that, it requires all the adaptation skills that you need to have as a company to be able to drive these different segments. We are the number 1 player in this for consumer access segments as well. And our sensors are now used in hundreds of different access applications and devices. And I would call it almost IoT, Internet and everything, because it is very broad segment, this one. I'll give you a few examples, as you can see here. Smart locks, which has been the first real growth market in this one, and it continues to grow. Now, outside of China, China has been declining this year and will decline this year because of the COVID restrictions, but the rest of the world is growing in access when it comes to door locks. A smart home, we have solutions. We have very huge expectations, and it is a wonderful market to get into is physical access, where you actually use your access card with a fingerprint sensor, and you gain access, either physical access, or you have logical access with USB dongles, for example, as you can see here, which helps you with the security for corporations, and of course help with physical access as well in offices and so forth. You have personal storages and safes and cabinets, and we have e-bikes, electronic scooters, and all of these. Everything with a lock, basically. Everything wants to give you access is easier done with biometry than having keys, luggages, and so forth. And then, of course, you have, as you can see here, you can see a door lock here down to the left. And on the right side, you have a mirror from the cars, where we are working with our iris solution to bring access into cars. We have healthcare solutions where we have got access with iris as well. And other POS terminals and routers that are coming for payment terminals in India and so forth. So a lot of different remote controls, VR headset. There is a lot of things happening in the industry to bring biometry there, to make it simple to know that you have access to this device or to this place, either physically or logically. This is an interesting market, but very fragmented, and a lot of different form factors that you need to work with, and so forth, which is very interesting for us as well. On the mobile, I'm just going to mention actually now more on the under-display sensors. We are the market leader in capacitive, and that is a huge volume market, even if it is painful right now when we have gone through the closures because of the COVID in China. We see that as a temporary situation, as we have said earlier as well. This is actually then this is about 40% of the market in terms of volume in the mobile space versus capacitive solutions. So it goes under the display and you touch the screen in front of you with your finger. And we have been late to this market, but now we have entered and we have our first design win and expect first shipments during Q4 this year.
and we want to be a significant player in this segment. Even if it is 40% of the volume, it is a little bit higher ASP, so it's almost equal in terms of value to the capacitive sensor market, and they have been fairly stable on those, at least so far, and we see so for the next couple of years, and that makes this interesting. And of course, for us, it's a virgin market, fantastic market to get into this one as well for us, and we look forward to playing in this field also now. And as I said, we want to be a significant player in this market as well. It is, of course, close to our DNA, same customers, just a little bit of different technology on the fingerprint sensor using optical and the cameras there. Now, on the payments, which is, of course, the largest market of all these markets that I have explained, it is the payment market. Just the sheer size of this is huge. If mobile phones is even if it declines this year globally, it's still going to be something below 1.3 billion smartphones delivered. PC is in the 300 million plus, 320 million PCs per year, access in the hundreds of millions, all together in those different devices, even if it is very fragmented. And this one is 6 billion cards delivered per year. Of course, it takes time. This is not the fastest moving industries. It takes time to go through the processes and work on it. We have worked very hard. Last year was the year when we really saw the banks launching. And here you see BNP Paribas card, where you basically have your finger on the card and you can then pay by a blip. And this is, of course, one of the 8 live customers banks that we have right now, and more is coming clearly in this industry as well. This is as I said, by far the largest market as an opportunity, even if all these other 3 legs are very strong as well overall. And then if I move forward here, and now can you change, Markus, by the way, the slide? Trying. Yes, now I got here. So once again on the banks, then biometric card deployments here on. We have now had 24 bank pilots and 8 commercial launches. These are in countries like Switzerland, France with BNP Paribas and Crédit Agricole. We have BBVA in Mexico. We have Poksovi in Poland. And then we have also 2 banks now have launched commercially in Morocco. We expect about a handful of launches this year still. And this is, of course, the big change is now that we have live customers. We have networks or we have launches that are ongoing. The Polish launch is now the first one that is going also retail. Many of these have started high-end and they start through that. If you look at the speed, it is good growth for us now in terms of the numbers, but it is still small, of course, in comparison to the overall market size and the overall volumes that we are rolling as a company. And we see this ongoing growth in this space to continue. I get often asked on what kind of speed do we expect here? And of course, we are not the bank. We are not the ones who is doing this, launching it to the consumers, doing the marketing consumers. So it's very always kind of from the chain ecosystem that we give our view. But what we see is, first of all, the consumer feedback is overwhelmingly positive. There are no card returns, neither because people want to return it or because it wouldn't work. It just works every time, which is, of course, extremely important when you're launching your service like this. So the only thing, one example we give is, and look at this, is that how fast did, for example, the contactless card, when that moved into mass market, how did it move? It actually took 8 years to get to 1 billion contactless card, and then it's replacing more and more, of course, and becomes the norm, as it was with PIN and chip earlier. And now with this, because we expect it to be faster than the contactless cards, because it doesn't require a change in the POS terminal, the point of service terminal. It doesn't require change, only the back end of the machinery. So we expect it to be faster, but still it's a conservative industry and requires many launches, and those are coming, and more players now. Almost all big players in this industry are having a plan for biometry
and how to launch it in their product roadmaps. So we expect still the launches to continue, a handful this year. We have done a lot of cooperation agreements. Of course, this is very fascinating industry to be in. And we have our latest, the T2 shape that you see here, sensor, and you can see the double roll that we can do from a manufacturing point of view. We have done cooperations with all top 3 card manufacturers, ST PayBio. We have launched, of course, was developed in partnership with Fingerprint Cards and LinkSense and won the CES 2022 Innovation Award. We have also with all top 3 global secure element providers have chosen our solution for their reference designs. And we have enabled biometric authentication to be executed entirely within Infineon's secure elements. So these are big players in this industry who are rolling out the products as well. What this does with Infineon is we don't need a separate MCU, that's a separate memory, so we can combine it and do everything even faster, even cheaper, and even better with our algorithms. And this makes it easier for card manufacturers to develop and roll out biometric payments cards at scale. Of course, cost is important. The enrollment, how do you get the customers to enroll their finger? And then the marketing strategy of the banks are clearly those big things that are being worked on as an industry right now to do the next phase. The most important thing, of course, is consumer feedback is overwhelmingly positive. They do not want to return the cards. That is the core, of course, for us as a company to be in this industry. For us looking forward then, if I come to the conclusions, now we will continue to drive innovation and continue to diversify our revenue streams. We will go to from mobile capacity. We want to keep our market shares in there. It is a lot of work and requires a lot of cost efficiencies, and it will be a continuous roller coaster, as we can see also from 2017. We had challenges with inventory. Now, because of the lockdown in China, we got into a very different reason, but almost the same situation again. And then our entry into under display is a fantastic expansion of our addressable market in the mobile industry, which will continue. We want to continue to expand our business in PC and access and continue to drive, of course, the emerging payment markets. PC and access business are ongoing markets where it's more about we taking share and continue to work into different new form factors. And we, of course, want to continue to expand our supplier base, which is very core for us in this kind of volume industry. We want to maintain and work on a gross margin that is more stable than it has been in the pure mobile only, which has been also much more, it's very competitive. And of course, that's why it's a good place to be, but it's also more challenging in that terms of driving the cost all the time. And that has been an enjoyable journey, if I would say the least, but also at times very challenging. This is where we drive scale and where we drive also efficiencies through the organization, through the manufacturing processes and so forth. We believe that we can maintain a sustainable gross margin around 30% in this industry. Obviously, we have been up and down on that. We haven't been on a sustainable level yet. We believe we are there, and we will get to that in terms of expanding into the new markets. That's why it's so important for us. And that's what we intend to do and continue doing in terms of the new 3 legs that we're building up for the company in PC, in the access and IoT that I explained, as well as in the payment industry. But still great also to expand, almost double the mobile market opportunity for us and the access to that in terms of the optical solutions as an opportunity. And we want to continue, of course, on working on the cash flow and sales growth. And while maintaining, we need certain volumes to make efficiency in this kind of business. And that's, of course, because of the latest challenges in China, we had to do cost measures as a company as well. So we do those measures and we work extremely hard, of course, in terms of at the end of it, expanding our market outside, not only being in the mobile industry, which, as I said, is quite a wonderful, crazy, and roller coaster ride to be in as a base of the business. But now looking forward to that in terms of going into new segments and continue our expansion in all of those 3 segments. We see that there's a lot to innovate in all those 3 places still for us.
when we have only gonna started in these 3 new areas for us as a company. And we will bring, as I said and started with, we will make you the key to everything, your access, physical, logical, and your usability and your security and safety will be much better when we get these products out there as well, helping you on that. With that, that's what we intend to do as a company and the people in this company. Thanks a lot. Lots of stuff going on. Lots of questions to ask on what's going on, I guess. We have some time. I'll try to limit the questions, but maybe we start in China. So, I mean, we saw the revenues in Q2 were problematic. That was mostly on the back, and you mentioned in the presentation, on the COVID-related closures in China, which made the mobile phone sales fall very rapidly, and then you took a bigger hit of that because of the supply chain inventory drawdowns. Talk a little bit about what the latest you've heard is from the ground, because I assume that you monitor the situation, and then we've seen closures just this week, but also we've seen curves tend to move up and etc. So what's the latest? Yes, exactly. I suppose the whole world is monitoring what is going on with the COVID lockdowns in China. We can see that the biggest, I mean, there's a drop about 10% roughly in the whole mobile phone sales this year versus last year. And a big portion of that is because of the China lockdown. So clearly it has had an impact, and because we have so much business with the Chinese OEMs, it of course impacts us quite heavily and dramatically actually as a company. And we see that the lockdowns continue, and they go a little bit back and forth, and I think that's what, as you just said as well, we were planning on that as well. We don't see an end to this. To be honest, I don't know when it's going to end. I suppose nobody knows except when the leaders in China do that. So we see that this will continue for at least for the time being. So there is a lockdowns going up and down in different parts of the cities, but it's not as massive as the Q2, which was a very dramatic stop it, almost all, right, when it comes to a huge amount, hundreds of millions of people, right? So it's not on the same level, but it will continue on a certain base level, at least for the time being, because the virus doesn't seem to go away, right? It's very difficult to contain, as we all know. Mm-hmm. And what we see, and we said that already, is that from us, the drop in demand in terms of a 10% drop in mobile phones is not really as dramatic in itself. That's why we call it temporary, because it is that when you have built inventories all across the chain, not only OEMs, but the module houses and every supplier of all the components, it is a train that stops suddenly. So what happens is that we see the OEMs have cleaning their inventories, but they need to get to a new level. This is what we said in the second quarter as well. And then the rest of the chain cleans their inventories, right? And then that is the after effect of the whole stopping. But that is still a temporary situation that you kind of bounce back to. So a 10% decline is not really such a big issue in my mind, but we expect that to continue kind of, flattish next year seems to be because I mean, we have inflation, we have war in Europe, and you have, of course, all this impacting outside of the COVID lockdowns in China. Mm-hmm. So I think that's what we said in the last quarter as well, that it is a temporary effect, and it takes a while to clean the whole chain out of the inventory. But we see the OEMs coming, which is important, because then the full phone inventory is kind of cleaned out, and then it moves into everybody else cleans their inventories as well. And then you get out into the new normal level, so to say. So the best guess from where you stand right now is if I read you right, we have the worst behind us. It's not going to be as bad as it was in Q2. So the inflection point is behind us, so to speak, and then it'll take some time to work through it, and we should expect a flattish market from here on, more or less into next year. No, what I'm saying is that it takes time to clean out the whole inventory, right? So I mean, when you stop for a quarter, that's what we said in Q2 as well, right? So
This is what happened in 2017. So it takes a while to clean. It takes a while to clean up the inventories, right? And when you stop in a quarter. So and we hope that the worst is over very soon, right? Moving on and moving away from China, you're entering down the display market where you haven't really been before. You're commencing shipments in Q4. You got design win. It moved on. You got an order. From your experience, what does such an order mean, the first order? So how important is this step? It's of course very important for us, right? I mean, it brings the credibility that we can do this. It is a major OEM as well, so it's not a small player. It's customers that we have dealt with and that we know. So of course, the first is always the most difficult because then you have proven yourself, you get into volumes, and then you can go and talk to the others. It is the same customers that we talk to every day because of in the mobile capacity, right? So it's really something that we had to get into this business, right? And we had to do it, right? So I realize we came late, and I'm just pleased that we now got the first is the most difficult, clearly. Because when you go through this first and it's a credible player, then you know that it's just fighting for every phone model after that with all the players as we do in normal business, right, in the mobile. Yeah. Okay, interesting. And moving on a bit in the interest of time, PC market. So the PC market is also falling. I think Gartner is talking about a 9% drop in volume shipments this year, for instance. But you're still growing, and I guess that has to do with penetration rates. And I think the numbers have been floated around. It was 20% last year in terms of penetration rate for biometric sensors in PCs. What's happening to penetration rates? And can you talk a little bit about how that market is progressing? Yeah, I think that you're right that there is a in the range of 10% drop as well in the PC market. It goes kind of back to the pre-COVID. COVID made actually the PC market jump up over 10%, and now it's kind of dropping again. And of course, it's an implication of, and it shows the consumer electronics globally, right, which is taking a hit. And the PC market is doing the same, and the same hit as hitting the mobile market. So you have a little bit of inventory cleaning, obviously, also in the PC market because of that. Everybody was planning for something, and then circumstances have changed. I think the penetration rate is growing and continues to grow, and we see more new models coming. It was just below 20% somewhere last year. It's going to be over 20% this year. We will see how large it goes, but it is increasing, and we get more models with fingerprint sensors and biometry in the PC area. For us, it's of course a great market because we come from nothing, right? We started last year, so we're coming in from zero, and we want to be the market leader in the PC. And we have gone in now from out of four, we got 4 out of the largest 6 OEMs, PC developers in the world. We are them as customers. Apple is kind of a closed place because they do it themselves, so you kind of can reach 5 out of 6. And then we would be with all of the major ones. And then you can just keep on working with the models and continue gaining market share. So I'm very pleased with the PC progress actually for us. And we will continue now fighting for the models. And when you talk about, you mentioned 25%, and you've had 10% of sales outside of mobile last year, and I guess before as well. And now you talk about 25%. And of course, there's a mix here between mobile falling and then other sales growing. But you also mentioned you come from very small numbers in PC. Does that mean that the majority of these 25% is still access, or are the numbers in PC actually meaningful? Do you see what I mean? They will be meaningful. Yes, they will be meaningful now this year. Access is, of course, historically it was 10% of this was access, right? So you're right. I think PC will grow for us and continue to grow. We see good growth going on also next year. Access grows as well. PC grows faster than access just because it's just smaller and much coming from nothing, right? Obviously, the growth rates are high when you go to there. And also payments, the growth rates are high because it's so small volumes in the beginning, right? I think that you're right that in a way,
25% was not what we planned for this year, because we, of course, didn't plan for that mobile capacity will have such a dramatic drop. So it's both things happening at the same time. The PC access and payments are growing for us, but at the same time, then we clearly had a dramatic fall in because of the stop in the chain. As I said many times, we see that temporary, even if it takes time to work through that. It is important for us, as long as we keep the market shares, you know that you will bounce back when that industry bounces back again, right? But you're right, it's a dual combination for the 25% of our revenue, so it's not fully earned, you would say. And to wrap up, I guess, because we're running out of time, just a quick question on payment cards. You talked a little bit about contactless cards, and I think from memory, or you said it took some 8 years for the payment, or for the contactless card market to reach kind of 1 billion cards. From what you've seen so far, is this market, the payment cards market that you're in, is it kind of following the trend? That is, has it been kind of in line with what you thought? Do you see what I mean? Or is it something here that kind of sticks out in it either going faster or slower than you had expected? I think that originally we thought that it would be faster. So we were clearly not wrong if I look at the few years back on how we saw this happening. And it has followed, I suppose it has followed the plan and the view of those who are in that card industry, the bank's view and others when you talk to them. They have felt that this is the way it goes, and it takes time to get in and to test and run and do their marketing campaigns. And now it's tracking a little bit ahead of the contactless speed, right? If you look at that. And I think that if I look at that, we thought earlier on a few years ago, clearly we thought that it would be a faster, and we have said that a few times, that it has been slower now. Now it is happening, it's growing. Last year, you could say, was the real turn when you saw the banks launching, and they are getting more launches out there. Then they go from high end, and then we see the first bank now in Poland going for retail, so kind of more broadly to their own base. I think that's important. That's what happened in contactless as well, that you get broader and then finally get into a positions where it actually becomes mainstream, right, as a product. And that's how you get into the big volumes in these kind of businesses. Mm-hmm. And a follow-up on that, to end this as a final question. So, okay, I appreciate you saying that it took longer than you had expected for this to start. Which is often the case, I guess. But if we just go back a year when this kind of started, and you look from that point until now, has it then been according to plans, or has that take-up also been a bit slower? No, I think that's so far been pretty much according to what the plan was when the banks launches. I mean, we always want to be faster and we want to push it harder, and that's always a challenging position when you are the one who's bringing part of the solution, and then the banks are the one launching it, and it is not in our power to do the actual launches to consumers. And we of course want to see faster everything, and that's the nature of our kind of role. But yes, we are going according to what everybody else has been saying in the industry, as if I look at the last year in terms of the launches and what's happening there, right? And a lot of work actually now to get more banks into it, right? So that's where the phase is now. And I'm very pleased to see that now the whole industry has joined. So it's not only MasterCards and Visa and Thales and the IDMES, but also other parts of the chain, and now banks. So even the kind of more smaller players, if I may, are important part of getting the whole ecosystem working for it. So they all have their biometric plans and launch plans, and they are working on that in their roadmaps as well. So that's an important step so that we can see everybody's part of this. Perfect. Thank you very much. I think we are well out of time. So thank you very much, Christian, for coming here to talk to us, and thank you very much for everyone listening. Thank you very much. Good to be here again. Thank you.
Hej och välkommen till Penser Bank och vår temadag för mjukvara. Jag heter Marcus Almrud och jag är analytiker i banken. Jag har Axel Gustafsson som är Vice President för Product Management från Beijer Group med mig idag. Hej Axel. Hej Marcus. Jag lämnar ord till dig och sen återkommer jag med Q&A efter en presentation. Jättebra. Tack så mycket. Så ja, jag heter Axel Gustafsson, Vice President Product Management på Beijer Electronics. Och Beijer Electronics är del utav Beijer Group. Och i Beijer Group har vi 2 affärsområden, Beijer Electronics och Westermo. Westermo håller på med industriell datakommunikation för väldigt robusta applikationer och har valt att fokusera på väldigt tuffa applikationer såsom tåg, trackside och elkraftdistribution. Där tillförlitlighet, cybersecurity är väldigt, väldigt viktigt. Gruppen 2 miljarder i omsättning, eller rullande orderbok. Och vi väljer våra applikationer, eller där vi väljer att vara verksamma, där vi har en stor kunskap, där vi kan hjälpa våra kunder, inte bara med produkter utan också med våran know-how. Vi är ungefär lika stora i gruppen idag, Beijer Electronics och Westermo. Jag tänkte prata mer om Beijer Electronics, vilket jag representerar idag. Beijer Electronics är verksamma i 4 olika segment: tillverkande industri, infrastruktur, energi och marine. Vi finns i 12 länder. Vi har huvudkontoret nere i Malmö där vi gör majoriteten av vår produktutveckling, framförallt fokus kring mjukvara. Så vad är då Beijer Electronics? I Beijer Electronics så utvecklar vi produkter och vi tillhandahåller lösningar till våra kunder med fokus på automation och framförallt visualisering av data för de operatörerna som jobbar i fabriker eller i en stad eller på en båt. Och idag så handlar väldigt mycket om de här utmaningarna våra kunder har kring digitalisering. De kommer till oss för att vi kan hjälpa dem i deras utmaningar kring digitalisering och koppla ihop olika utrustningar. Våra 4 segment har olika utmaningar, de har olika krav på de produkterna vi levererar. Och det finns ett antal olika drivkrafter i de olika segmenten. Jag kommer tillbaka lite till det, men väldigt många är ungefär samma. Det finns ett gemensamt tema. Och det handlar framförallt om digitalisering, ta hand om datan som finns i maskiner runt omkring, men också om nya möjligheter som kommer med ett större och större fokus på sustainability och hållbar produktion, sänka elförbrukning och skapa en bättre framtid för vår värld. Vi går till marknaden med standardprodukter som på ett öppet sätt kan kommunicera med den andra utrustningen som våra kunder har. Inte bara utrustning från oss utan från väldigt, väldigt många olika fabrikat som finns i en fabrik. Och vi har en förmåga att koppla upp oss till dem. Och vi gör det genom att vi har en flexibel och användarvänlig mjukvara som våra kunder använder. Jag kommer tillbaka lite på hur det ser ut och ett par exempel. Som jag sa, de olika segmenten har olika krav på produkterna. Det kan vara olika temperaturer. Till exempel måste man sitter i maskinrummet på en båt så är det väldigt varmt, det är fuktigt, det är mycket vibrationer. Sitter man i infrastruktur eller i energi så är det ofta utomhus och då måste produkterna klara att sitta utomhus. Så det sätter liksom kravbilden på den hårdvaran som vi levererar. Det blir liksom ingångsporten för att kunna leverera. Men sen är det mjukvaran som löser de utmaningarna som kunderna har. Så värdet utav mjukvaran är idag extremt stort för det är det som skapar värde för kunden. Det löser de problemen de har och försöker lösa. Och därför har vi idag över 70% utav våran utvecklare är mjukvarufokuserade. De utvecklar de mjukvarorna vi säljer. Tittar man på försäljningen vi har så har vi ett antal olika produkter vi säljer. Men 65% av vår försäljning ligger i våra HMI-paneler och vår mjukvara. Och jag tänkte fokusera på den i resten av presentationen. Och då, vad är då en HMI? En HMI kan man enkelt beskriva som en
en dator med en touchskärm som installeras i en industriell miljö som sedan en operatör eller en användare interagerar med. De ändrar värden, tittar på data, får larm och så vidare. Utan operatörspanelen eller HMI så är det väldigt svårt att använda en maskin. Och det är då det som möjliggör detta är mjukvaran som kör på. För oss heter den mjukvaran EX Developer som vi utvecklar själva. Och det finns en väldigt fundamental grej i EX Developer, det är dess förmåga att ansluta till annan styrutrustning. Så allting från alla andra fabrikat inom industriell automation, som till exempel ABB, Siemens, Schneider, Rockwell, har vi förmågan att ansluta oss till och kommunicera med. Det vill säga utbyta data, läsa ut data och skriva data, vilket gör att det finns väldigt få ställen vår produkt inte kan sitta, för vi kan sitta där det finns egentligen vilken utrustning som helst. Och det är någonting som vi har byggt upp över 20 års tid i den här branschen, vilket gör att vi har stöd för i princip allting som finns där ute. Och EX Developer har fokus på att ha ett effektivt arbetsflöde så de ingenjörerna som ute hos våra kunder som använder EX kan göra det så effektivt som möjligt med så få misstag och kan spendera så lite tid som möjligt så det blir billigt att ta fram lösningen. Vi erbjuder en komplett HMI-funktionalitet för de normala funktionerna som kunden kan förvänta sig. Och sen har vi ett antal väldigt djupa funktioner så de avancerade användarna kan verkligen göra produkten till sin egen genom att addera sin egen IP, sin egen innovation i våran produkt. Tittar man lite tillbaka då, historien för HMI. Vi gick till marknaden med vår första HMI i början av 90-talet och då var de väldigt begränsade. Delvis för att det var ganska nytt och det fanns inte så mycket man behövde interagera med en maskin. Det var knappar, lite text, ett par värden. Men idag, många år senare, så är produkterna extremt kapabla hårdvarumässigt och det möjliggör att vi kan bygga mjukvaror som kan göra väldigt mycket mer saker idag. Och en HMI idag har växt och blir väldigt viktig i den totala applikationen som kunderna bygger. Man kan säga att vi har gått från att hårdvaran var det som skapade värde på 90-talet till att då är det primärt mjukvaran som adderar värde för våra kunder. En HMI idag används det väldigt mycket mer än bara visualisera data från den individuella maskinen. Den används för att koppla ihop en maskin med andra maskiner, en maskin med det övergripande systemet i fabriken, ofta kallas ett SCADA-system, eller ett affärssystem. Vi loggar datan utöver att bara visa den. Och den gör ändå väldigt mycket mer saker och blir vital för att kunna bygga ett större system idag. Det är väldigt viktigt för oss att vi utvecklar inte en mjukvara till varje kund utan vi utvecklar en utvecklingsmjukvara som sen våra kunder använder. Så vi utvecklar en standardmjukvara som alla våra kunder använder och sen spenderar de månader, ibland till och med år, på att utveckla den applikationen som sedan kör på de HMI-erna som kunden köper. Och det gör att välja en HMI väljer man också att någonting man kommer investera ganska mycket pengar i den mjukvarulösningen, vilket gör att när man sen ska bygga nästa maskin så är det väldigt lätt att fortsätta med oss som leverantör. För att de har redan gjort det valet, de har investerat. De kan då ta med den ingenjörsarbetet vidare till nästa maskin, nästa projekt de har. Och de lägger maskinen, säger ibland HMI är ansiktet av maskinen. Det är där som operatören står, det är det enda visuella som finns på maskinen. Och kunderna lägger mycket tid på att få det att se ut precis som de vill. Jag har ett par exempel på det här ser ut hos ett antal av våra kunder. Här är ett exempel från en svensk kund som gör större poolsystem. Man väljer att visualisera detta väldigt intuitivt och estetiskt tilltalande. Man kan se olika nivåer på vatten och flöden, pH-värden och så vidare. En kund som gör flödesmätare, ultraljudsflödesmätare, där det är väldigt viktigt att spara historiken över det flödet som har varit och både flöde och temperatur tillsammans. Och då kan vi visa det
med 2 grafer så är det väldigt lätt att se hur de korrelerar med varandra. Inom marint har man valt att standardisera på en öppen standard som heter Open Bridge som vi kan integrera i våran produkt och våran kund kan integrera i våran produkt så man får alla HMI:er på en båt och se ungefär likadana ut så att en operatör på en båt kan gå runt och ha samma användarupplevelse på hela båten. Till ett mer traditionellt processflöde med ventiler, flöden, nivåer och så vidare. Och som ni kan se är det väldigt stor skillnad på den grafiska profilen på de olika applikationerna. Och det är väldigt viktigt för våra kunder att de kan göra det. Vi ser idag 2 stora makrotrender som driver behovet av mjukvara ännu mer. Den första är datafiering eller digitalisering som möjliggör att man kan ta nästa steg i effektivisering i en fabrik eller en stad eller i energiproduktion. Och när det handlar om data så blir det mjukvaran och dess förmåga att spara, skicka, analysera, visualisera den datan som är vitalt. Utan det så har datan inte så stort värde. Och det här är någonting som alla våra kunder vi har idag brottas med, kämpar med och försöker dra nytta utav den nya möjligheten med digitalisering och uppkopplade system. Lika viktigt som digitalisering är trenden mot sustainability eller hållbarhet. För världens omställning till att bli mer hållbar skapar längre ner i kedjan helt nya applikationer som inte riktigt fanns tidigare. Och alla de är affärsmöjligheter för oss, för de står för samma utmaningar som tidigare, men det är också ofta greenfield, helt nya applikationer, nya fabriker och då kan man bygga dem från början på ett mycket mer smart sätt än någonting som har stått där i 20 år. Och sen finns det en generell trend som handlar om att IT, det som finns på normala kontorsnätverk och det som finns i fabriken ofta kallas OT, där de nätverken tidigare var helt separerade, skapas nu att de kopplas ihop, vilket gör att man på IT-sidan kan dra nytta av det som finns nere i fabriken och tvärtom. Men det här ställer väldigt mycket krav på säkerhet för att inte någon kan komma utifrån och förstöra det som håller på att produceras i fabriken. Och vi ser väldigt tydligt att mjukvara är det som driver tillväxt framöver. Det är också det som möjliggör att över lite drygt 50% av vår affär är en återkommande affär. För när kunderna har gjort en investering i mjukvaran så väljer de att köpa produkter om och om igen för de kan använda samma mjukvara till nästa maskin och nästa maskin. Och även mjukvaran skapar möjlighet att ha en långsiktig relation med våran kunds kund. För våran kund kan då lansera ny funktionalitet genom mjukvaruuppdateringar som gör att produkten blir bättre och bättre över hela livscykeln. Vilket också skapar nya affärsmöjligheter på hur man kan monetisera det. Och vi ser också idag att vi börjar komma till en punkt där prismodellen kan se lite annorlunda ut än vad vi gjort historiskt. Historiskt har det varit en prismodell som är hårdvara där mjukvara inkluderas till att nu kunna bli en modell där man köper hårdvara och mjukvara separat. Man kan då prissätta det så det passar den individuella kunden på ett helt annat sätt än tidigare. Men när det gäller mjukvara så ökar också vår förmåga att verkligen väldigt agilt och väldigt snabbt möta de behoven som våra kunder har. För när vi pratar mjukvaruutveckling och modern mjukvaruutveckling så kan vi gå från att ha en hypotes på vad vi tror ett problem är till att ha det verifierat hos en kund i loppet av ett par dagar jämfört med en normal hårdvaruutveckling som tar väldigt mycket längre tid. Så vi kan iterera och verkligen pinpointa det problemet som våran kund har och den lösningen som löser det. Och vi gör det genom att vi har kunden i centrum, är med på resan, gör också att vi kan bygga tillit och långsiktiga kundrelationer med våra viktigaste kunder. Och det gör också att vi har
ett gemensamt lärande vi gör tillsammans med kunden. Vår vision är att vi ansluter människor tillsammans med teknologi. Det är människor i fabriken som använder datan för att ta beslut. Och vi tror att genom att ha långsiktiga relationer så kan vi bli en betrodd industripartner, en expert på området som våra kunder vänder sig till när de behöver hjälp. Och vi levererar då öppna och flexibla lösningar med rätt användarupplevelse. Vår produktstrategi vi har för att nå detta är byggd på 7 stycken pelare. Det är den här enkla övergången så att en investering i vår mjukvara, ingenjörstid, kunden kan ta med sig den till nästa applikation, vilket gör att de stannar hos oss längre. Vi fokuserar på integrationsstandarder så våra produkter enkelt kan ansluta sig till all annan utrustning som kunden har. Vi blir del av det digitala ekosystemet som kunden har. Att vi kan expandera, eller kunden kan expandera ovanpå vår standardprodukt och integrera sin innovation i våran produkt så att det blir deras egen lösning. Cybersecurity är vitalt i dagens industriella automation när saker och ting är ihopkopplade och uppkopplade. Och när OT och IT, alltså nätverket i fabriken, möter nätverket på Office-sidan så skapar det helt andra möjligheter men också helt nya utmaningar som vi behöver adressera och lösa. Och då behöver vi kapabel mjukvara. Kundernas investering är stor när man gör en ny applikation. Men att de är effektiva i den processen är väldigt viktigt. För dels så sparar de pengar och dels så kan de göra en lösning som har färre fel. Det vill säga det finns mindre risk att saker och ting slutar fungera senare. Så det effektiva arbetsflödet är väldigt viktigt. Och våra produkter vi tar till marknaden underhåller vi på industristandard under lång tid så att kunderna känner sig trygga med de produkterna de köper, att de håller kvalitet och att de uppdateras och hålls levande över den livscykeln våra kunder har, vilket ofta är 5-10 år. Så för att summera, vi ser idag att mjukvara är nyckeln för att lösa kundernas problem. Vi fångar de här möjligheterna med att vi investerar i mjukvara och teknologier i mjukvara. De marknadstrenderna vi ser idag gör detta ännu viktigare. Marknadstrenderna med digitalisering och sustainability kan vi bara adressera genom att ha rätt mjukvara som löser de problemen. Och igen, vi investerar 70% av våra ingenjörer i vår produktutveckling i mjukvara. Och det är väldigt viktigt. Och med det så tack för att ni tog er tiden att lyssna. Och nu så hoppas vi på bra frågor, Marcus. Tack Axel, superintressant. Jag tänkte börja med kanske en liten bredare fråga. Du har ju visat slutmarknaden på flera bilder där en 45, nästan hälften i tillverkningsindustri och sen är det marine och sen så lite andra. Ja. Och det verkar ju som att om man bara tittar på det så verkar det som att det är en ganska cyklisk business. Är det eller finns det andra drivkrafter som gör det mer stabil? Så den tillverkande industrin skulle jag säga är ganska stabil. Den drivs av behov av råmaterial eller förpackningsmaterial i omvärlden, så den följer, den är ganska stabil. Marinindustrin är cyklisk. Tittar man på vår energisida har vi ett arv från att vi är ganska mycket oil and gas och den är cyklisk beroende på priset utav olja. Så vi har delar som är cykliska, marin och oil and gas, medan den normala tillverkande industrin är ganska stabil. Och på infrastruktursidan är det ofta större infrastrukturprojekt som ligger till grund. Och de brukar ofta komma när det kanske går lite ner i den normala, när vi ser en nedgång normalt sett så investerar regeringarna. Just det. Och
Om man tittar just nu, man försöker få typ en överblicksbild över just nu, eller ögonblicksbild, så går det ju väldigt bra för er. Är det en blandning här av att konjunkturen har ändå varit ganska stark och ni har ändå samtidigt kommit, det finns de här megatrenderna som du pratar om som spelar i händerna. Är det en kombination här eller kan man räkna med att det även blir svårare tider framöver eller kommer det att fortsätta och driva på? Vi hade ju det ganska tufft under covid-tiden som många hade. Det var mycket neddragningar och nu post-pandemic så är det en del projekt som har blivit försenade som nu kommer. Vi har också sett med komponentbrister ett annat beteende av våra kunder också som vi skapar en längre insyn i deras orderbok. De lägger orderna tidigare vilket gör att vi också ser det påverkar positivt på våran orderingång. Jag tror inte vi kommer fortsätta se 40% tillväxt år efter år efter år. Men jag tror att vi kommer nå de målen som vi har satt på 10% organisk tillväxt. Och om man kommer tillbaka till mjukvara mot hårdvara, för det är intressant att ni spenderar mest pengar på mjukvaran och den är väldigt central. Om vi försöker knyta ihop det här till inträdesbarriärer och ser hur viktig är mjukvaran för att ni ska kunna hålla er i framkant och om man pratar hårdvara mot mjukvara, vad är det som är det svåraste? Vad är mest centralt? Vad är det svåraste att komma in? Etc. När vi väl är inne hos en kund, de har valt våran hårdvara, de har testat den, de är nöjda, de har en mjukvara som de känner sig bekväma, de kan lösa de problemen de har, inte bara idag, men de tror de kan lösa deras framtida problem. Då är det väldigt svårt att bli ersatt av någon annan. Så när vi väl är inne så är vi inne oftast under en väldigt lång tid. Men för att komma in så dels måste det vara något stort som händer. Kravet på digitalisering är ett utav dem. Nu när vi har haft komponentproblem i världen och vår förmåga att leverera när kanske den befintliga leverantören haft svårt. Det har varit en väldigt naturlig ingång där vi kan komma och säga men vi kan leverera, vi kan komma in och ta över och då på något sätt måste de byta. Det har varit bra för oss att komma in och ta dem för de leverantörer som har haft svårare att leverera än vad vi har. Just det, och då antar jag att de svårigheterna sen att byta, så höga switching cost kommer sen att gynna. Så det är sannolikt att ni kan behålla en stor del av den affären som ni har vunnit på grund av det här. Absolut. Det handlar ju om att komma in och skapa ett förtroende hos kunden. Men vi tror att när vi väl kommer in, visar vad vi kan och vår förmåga, då tror vi att många av de kunderna kommer stanna hos oss under en lång tid. Just det. Och om man tittar på mjukvaran då, hur fungerar det här? Om jag kommer till er så köper jag antar att just nu så köper jag systemet som helhet. Jag köper hårdvaran och så kommer mjukvaran med. Du köper... Förlåt, hade du? Nej. Så du köper idag en hårdvara, en X2 Pro 15, en 15-tums HMI. Och då ingår det en licens att du kan köra en applikation som du har skapat i UX Developer. Du måste också köpa utvecklingsverktyget. Men i relation med varandra så är utvecklingsverktyget inte jättedyrt. Det kostar 8-9 000 kronor medan en HMI kostar 14-15 000 kronor kanske. Då lite på storlek och så vidare. Och du köper många sådana. Så intäkterna kommer från hårdvaran idag till 90% ungefär. Okej. Och hur länge håller en HMI? Hur ofta behöver vi byta ut dem? De brukar hålla länge. Vi har kunder som kör dem i 20 år. Ja, det är så. Men i normala fall så pratar man kanske en 10-årshorisont. Det beror lite på hur man kör också. Om man kör produktionen kontinuerligt 24/7 eller om man kör enskift. För det finns ett antal slitdetaljer i produkten också. Displayen till exempel kan bara köra en visst antal timmar och sen har displayen gått ner. Och då kan man reparera den och byta displayen såklart. Men ungefär 10 år håller en produkt i fält. Okej. Och om man blickar framöver, för du pratade lite grann om prismodellen kommer ändras. Man kanske kommer att betala separat för hårdvaran och mjukvaran och kanske kunna passa mjukvaran efter vad man vill ha och så hårdvaran på samma sätt.
Men kommer det också bli som så att kanske man kommer kunna använda mjukvaran i ett kontrollrum så man sitter på en annan dator som inte behöver en HMI, utan finns det den typen av tankar också? Man kanske bara säljer mjukvaran än hårdvaran? Det kan det definitivt göra. Och när man ser i en fabrik idag så mängden till exempel iPads i fabriken ökar och du använder det som ett komplement till din panel, och då kan vi sälja en licens att kunna titta på iPaden utöver panelen då, eller HMI:n som sitter i maskinen. Så det finns en stor möjlighet att sälja ytterligare licenser. Och även en kontrolldator till exempel. Ja. Och när vi pratar om så recurring revenues, det är en stor andel recurring revenues. Vi vet att kunden ofta kommer tillbaka. Och vi pratar om att den håller kanske i 10-20 år. Så är det framförallt när köper man en ny HMI? Så vad driver försäljningen? Är det framförallt när man bygger nya fabriker, till exempel om vi tar tillverkningsindustrin, eller är det mest i de situationerna som man gör, eller hur funkar, och att då kunden som redan har köpt köper mer, eller förklara hur det funkar? Så om man tar tillverkande industri, så våran målkund där är en maskinbyggare, de som bygger de faktiska maskinerna. Maskinbyggaren säljer sedan den maskinen till en fabrik. Okay. Så deras kund är ju de som bygger fabriker, och det byggs ju fabriker hela tiden. Så en maskintillverkare, det säger att de producerar 100 maskiner om året. Då kommer de köpa 100 HMI av oss. Och så kanske de har 20 kunder på de 100 maskinerna. 5 i varje fabrik. Så fort en av våra kunder bygger en ny maskin så köper de en ny HMI av oss. Just det. För de maskinerna är alltid samma. Och sen kan det olika, så de brukar utveckla en ny maskin och så tillverkar de den i 10-20 år. Och under hela de 10-20 åren så vill man helst inte ändra någonting. Så när det väl har blivit inspesad så kommer de fortsätta köpa våran produkt under då 10-20 år. Så länge de producerar den maskinen, med den maskintypen, så kommer de fortsätta köpa våran produkt. Och sen bygger de en annan maskin, eller utvecklar en annan maskin, och då tar de ofta med sig det de har byggt i den ena maskinen, tar med det som fungerade väl in i nästa. Och då är leverantörsvalet ofta ganska enkelt. Då väljer man samma leverantör som hade på den förra in i nästa. Då måste man återinvestera och göra lite nya anpassningar också. Just det, men det innebär också att så här, era kunder, det är de större maskinbyggarna snarare än själva den som... Och är det samma sak med marin, att det är skeppsbyggarna som köper panelerna av er? Ja, det är maskinbyggarna som säljer till skeppsbyggaren som köper av oss. Så man tar... sen har vi vissa kunder som är liksom fabrikerna också. Framförallt i Asien där det finns väldigt mycket. Majoriteten av fabrikerna ligger i Asien. Och, vi hade ett success story för ett år sedan ungefär med semiconductor kund till oss. Och de digitaliserar sina fabriker, och då är ju våran kund fabriken i sig. Och då är det mer ett projekt. Och för att fortsätta på det temat, när ni digitaliserar, när ni är så att säga, det är en av megatrenderna som du lyfter upp som en drivkraft för er försäljning på lite längre sikt. Eller även just nu. Men vart exakt hamnar ni här? Är det visualiseringen som är grejen, eller är det så att säga, du pratar om datification som en trend, och datification / digitalisering. Så är det analysen av datan eller är det visualiseringen av datan? Så här, eller både och? Det är både och. Du måste visualisera datan för de människorna som tittar på den. Och de interagerar med maskinen. Så på HMI är egentligen all den datan som en människa hade använt för att ta beslut finns i HMI. Vilket gör att det är väldigt naturligt att den datan skickas vidare till ett moln eller en central dator där den kan analyseras. För det är ofta den datamängden du vill analysera för att veta hur du skulle kunna gjort någonting ännu bättre. Ta ett bättre beslut, andra beslut. Eller till och med kanske analysera den datan för att kunna komma tillbaka med ett förslag på en action du kan göra som operatör.
nu har vi märkt detta, du kanske ska pausa produktionen ett litet tag. Så om man tar det exempel som du nämnde här, den semiconductor-tillverkaren som köpte era paneler. Kan ni säga vad exakt det var ni gjorde? Så vilken tjänst eller vilken produkt som ni levererade? Så det som ett exempel. I en semiconductorfabrik så är det väldigt viktigt med renrummen. Och det gör det genom att ha torrpumpar som pumpar bort all luft. Och det finns tusentals sådana i en fabrik. Och de var tidigare helt isolerade från varandra. De körde och sen slutade de fungera. Och då, det var ingen förutsägbarhet i när de la ner. Så då var det en happening och någonting hände och då fick de stoppa, reparera och så fick de liksom nertid. Så då valde de att sätta en av våra box 2 som är en HMI egentligen utan skärm för att ta hand om den datan, koppla upp sig med ett 5G-router till en privat 5G-nätverk så att de kan få upp alla de här tusentals maskinerna och hur de kör, ett antal vitala datapunkter så de kan förutsäga när de kommer gå ner. Så de kan göra förutbyggande underhåll för att hålla produktionstakten så hög som möjligt. Okej. Jag tror jag förstår. Ja, hoppas. Jag tror att tiden är ute. Ska se om jag har någon sista fråga. Jag tror vi lämnar det där faktiskt. En annan typ av fråga kanske. Ni har ju 70% av er R&D i mjukvaruutveckling. Ja. Jag antar att ni sitter i Malmö och utvecklar så att säga, mjukvaran. Hur lätt är det att få tag på mjukvaruutvecklare? Det är ganska utmanande, så kan vi säga. Men jag tror vad vi har hittat under den här tiden vi har anställt och vi har investerat är att det är viktigt att vi har ett mångkulturellt team. Så det teamet som sitter i Malmö och utvecklar mjukvaran är inte bara Malmöbor utan det är också mycket folk från utlandet. Vi har folk från Ukraina, vi har folk från Indien, vi har folk från Bosnien och massor. Jag kommer inte ihåg exakta antalet nationalitet men jag har för mig det är någonstans kring 16-17 stycken som sitter och arbetar. Och då får vi en helt annan, när vi gör utveckling så vill vi gärna ha olika perspektiv för att lösa problemen på bästa möjliga sätt. Och då har vi verkligen lyckats med. Så vi verkligen lyckats få hit folk som vill jobba hos oss med de typer av problem som vi löser. Och det är väldigt roligt. Okay. Jag tror tiden är ute så jag får tacka så hemskt mycket för att du ville komma hit och prata med oss. Och tack för att ni lyssnade. Tack så mycket.
Välkomna till fortsättningen av Temadag Software här på Erik Penser Bank. Mitt namn är Örjan Rödén, jag jobbar som aktieanalytiker här. Jag har äran att följa Sensys Gatso, som jag tycker är ett väldigt spännande bolag eftersom det ofta förknippas med att egentligen sälja utrustning, men som går allt mer mot att fokusera på mjukvara och den typen av lösningar. Med oss idag Per Degenman, CTO på Sensys Gatso. Det ska bli jättespännande att få höra din version av er resa på väg mot ett mjukvarubolag. Tack så mycket. Vad trevligt att vara här. Och jag kommer att prata precis om det där. Hur vi går från att sälja lådor som står vid sidan av vägen till att sälja mjukvara och tjänster. Och vilken påverkan det kommer att ha på vår affär. Först och främst, vad ska vi prata om idag? Jag tänkte jag skulle inleda med att prata lite grann om vilka vi är. För de som händelsevis inte känner till oss. Och kanske också de som redan känner till oss att expandera lite på vad vi är och vilka vi är. Sen så tittar vi väldigt kort in på vår senaste kvartalsrapport. Vi ser vilka siffror vi har att redovisa. Det kommer bli väldigt kort för jag är CTO så jag tillåter mig att prata mer mjukvara och teknik än siffror. TRAS är vad vi kallar vårt tjänsteerbjudande där vi erbjuder trafikövervakning som en tjänst till våra kunder. Jag ska gå in i hur det fungerar och vilka mjukvarulösningar vi har för att genomföra det. Tekniken är ju grundbulten i allt vi gör. Vi är ett teknikbolag och tjänsterna och produkterna som vi levererar är teknikdrivna. Så vi pratar rätt mycket om teknik också. Med ett stort fokus på hur vi förbättrar vår tjänsteaffär. Och sen så avslutar vi lite mer med en framåtsyftande bild om hur vi ser på framtiden och vilka unika teknologier vi har som gör oss väldigt konkurrenskraftiga i den situationen också. Så med det, vilka är vi då? Sensys Gatso, 1964, vilket var ganska länge sedan, innan jag var född i alla fall, så introducerade vi den världens första hastighetsövervakningskamera. Och det var ett av våra bolag, Chatsometer, som introducerade den i Holland. Sensys, som är den svenska delen av bolaget, har varit ensam leverantör till våra svenska kunder och levererat alla kameror som finns i Sverige under den senaste 12-årsperioden. Nu har vi ett bolag. Vi har levererat över 50 000 system i 70 länder. Marknaderna är väldigt olika. För det här är en regelstyrd marknad. Vi säljer till myndigheter, vi säljer till regeringar och vi säljer till stora organisationer. Och eftersom vi gör trafikövervakning och vi skickar ut böter på det som vi samlar in så är det väldigt styrt av lagar och regler. Och det gör också att kraven är väldigt olika. Så det är komplicerat att röra sig på den här marknaden och vara aktiv i så många länder. Jag tror att vi har en unik teknologistack som tillåter oss att göra det på ett effektivt sätt. Ja, slutligen över 250 anställda. 256 tror jag det var i morse när jag kollade. Utspridda i många länder för att vi ska nå våra marknader. Så, sen lovar jag lite siffror också. Och vi har bara bra grafer att titta på idag, för allting pekar uppåt. Och det är ju kanske en frisk fläkt i dagens läge när konjunkturen pekar åt det andra hållet. Jag tror att vi är ett ganska konjunkturokänsligt bolag med tanke på de kunder vi har och de långa kontrakt som vi skriver med våra kunder. Orderingången ser fantastisk ut. Jag tycker att det är viktigt att se 50% är tjänster i det här. Så alltså hälften av det vi säljer handlar inte om systemen, om lådorna, utan snarare om tjänsterna som vi bygger om på det. Och fokuserar vi på det då. I USA som är vår viktigaste tjänstemarknad, då var försäljningen upp 82%. Och det var nog alla grafer jag tänkte visa. Om vi tittar på hur det ser ut i USA. Här är marknaden mer diversifierad än vad vi har på många andra ställen i världen. Här säljer vi till små städer, till enskilda stater och ibland också direkt till skolor och kvarter. Och det är mycket mindre kunder och de har ju naturligtvis utmaningen att man inte har kapital att investera i ett fartkamerasystem. De har inte heller personal eller resurser att driva det systemet. Och vårt tjänsteerbjudande innebär att vi gör det åt dem. Vi investerar i kamerorna, vi sätter upp kamerorna, vi driftar kamerorna. Vi har personal anställd som tittar på allt bevismaterial som samlas in av kamerorna.
Vi skickar ut böter. Vi tar betalt för böterna. Vi kopplar ihop oss med myndigheter när det behövs. Vi kopplar ihop oss med domstolen när det behöver överklagas. Och vi har kundkontakt när det behövs också. Vi gör det på ganska många olika ställen. Framförallt mot USAs östkust. Vårt huvudkontor i USA ligger i Boston. Eller strax utanför Boston ska jag säga. Och vi rör oss mest där. Och jag tror att det mest intressanta är potentialen i den här marknaden. Om vi tittar lite grann i den gröna rutan som är längst ner på den här bilden så ser man att det är inte möjligt att nå hela USA med automatisk trafikövervakning. Helt enkelt för att det inte är tillåtet enligt lag. Men det finns tillräckligt många ställen som gör att vi kan växa ordentligt på den här marknaden. Det finns väldigt många städer som vi kan vända oss till som hamnar i den sweet spot som vi har identifierat, där vi fungerar mycket bättre än våra konkurrenter. Så det här är vår viktigaste tillväxtmarknad, speciellt för vårt tjänsteerbjudande. Och tjänsteerbjudandet det kommer ju att innebära att vi får en mer återkommande inkomst. De här stora kameraprogrammen som vi har till exempel i Sverige och resten av Europa blir lite ojämna. Vinner man det så har man väldigt bra år framför sig. Men sen så gäller det att överleva däremellan. Och de programmen är 10 år, 12 år, 15 år och så vidare. Här har vi månatliga inkomster som kommer hela tiden. Speciellt intressant är väl kring skolor i USA. Där vi kör program i kvarteren kring en skola. Och då fungerar det så att under de tiden där det finns folk på skolan, när det finns barn på skolan, då sänker man hastigheten. Och sen så har vi övervakning som övervakar att man faktiskt håller hastighetsgränserna. Och när skolan är stängd så höjer man hastighetsgränserna igen och man kan köra fortare. Då ska man vända sig till en skola eller till en liten stad som har en skola så är det naturligtvis väldigt svårt för dem att själv köra det här programmet. Tack vare att vi vänder oss till flera städer samtidigt så kan vi göra det åt dem på ett effektivt sätt. Och som jag sa tidigare, mycket av det vi gör handlar om att sluta hela kedjan. Om att göra allting. Från att installera kameror, från att ha ingenjörer som gräver hål i marken och sätter upp stolpar. Till att samla ihop allt data från de här kamerorna. Ha tillräckligt med folk som kan titta på datat. För det är så att om man ska skicka ut en bot då krävs det att en människa har tittat på datat och sett att bilden, det går att läsa nummerskylten på bilden, att mätningen ifrån radarn var korrekt och allting sånt. Och sen så måste vi också skicka ut böter. Då har vi en integration så att vi kan skicka ut med post. Vi samlar också in betalningar och i USA så är det väldigt vanligt att man betalar med check. Vilket gör att vi har en checkläsare så vi kan läsa in betalningar också. Och hela det här levererar vi som en tjänst till våra kunder. Och de betalar en månatlig avgift som är baserad på hur mycket systemet används i princip. Om vi tittar på riktigt då, och går bort från ikonerna, ser det ut så här. Vid sidan av vägen sitter det kameror. Och som sagt, här monterar vi dem. Vi har underleverantörer som häller i betong i vägen, sätter upp stolpen, drar fram el och uppkoppling till kamerorna. Vi har anställda som tittar på alla händelser som kommer in från kamerorna. Och de tittar då genom ett program som vi själva har utvecklat. Det är vår mjukvarukomponent. Och det är ett program som är speciellt framtaget för just det här ändamålet. Vilket gör att våra processorer som hanterar det här programmet kan vara mycket mer effektiva än om man har ett generellt program som är anpassat till just överträdelser. Och som jag sa, vi genererar också posten, alltså det fysiska brevet som vi skickar ut. På brevet så finns det en kod och det finns en hemsida. Och man kan då logga in på den här hemsidan och slå in sin kod. Notera om man håller med om bevismaterialet, alltså bilden och mätningen från radarn. Och där finns det också en betalintegration som man kan betala med kreditkort eller med check. När man vänder sig till så många så blir det naturligtvis en hel del kundsupport. Hur betalar jag? Var hittar jag min kod? Hur gör jag om jag inte håller med om det här? Hur gör jag om jag vill överklaga? Och så vidare och så vidare. Kundsupporten hjälper då de som har fått en bot. Hjälper dem i olika ärenden som till exempel att överklaga. Och här bokar vi då tider hos domstolen
för att man ska kunna överklaga. Så vi tar alltså hand om precis hela kedjan. Från att vi tar bilden till att vi skickar ut en bot och samlar in pengar från den. Hur gör vi det då? Tekniken sa jag, det är ju det viktigaste i det här. Det måste jag säga eftersom jag är CTO naturligtvis. Men jag tror att många förknippar oss med den här. Det är det svenska fartkamerasystemet. Vi är ensam leverantör och har varit det den senaste tiden. Så ser det ut här. Och i Sverige så har vi lite speciella krav på det här. Bland annat så har vi förarigenkänning som ett krav. Så när man ska bötfälla någon så ska det vara den som sitter bakom ratten. Och det gör att bildmaterialet måste hålla som kvalitet så att man kan identifiera förarens ansikte när man kör förbi kameran. Det är ganska unikt för Sverige. I de flesta andra länder så är det den som äger bilen som ansvarar. Det vill säga man tar en bild på nummerplåten, tar reda på vem det är som äger bilen och skickar böten till den. Så här är vi annorlunda och då har vi alltså ett något annorlunda system här i Sverige. Tittar vi på hur liknande system ser ut i andra länder så ser det ut på väldigt många olika sätt. För andra marknader och andra krav. Här ser vi exempel från Asien, vi ser exempel från Mellanöstern, vi ser exempel från USA. Och vi ser exempel från Holland där vi har ett medelhastighetssystem. Då gör man så att man tar bild när man kör in på en del av motorvägen och så tar man en annan bild när man kör ut på motorvägen. Eftersom man vet tiden mellan dem så kan man då räkna ut hur stor medelhastighet man har hållit där. Och kör man över hastighetsgränsen, då får man en bot. Som ni ser så är det väldigt många olika sätt man kan implementera ett sånt här system på. Och den teknikstack som vi har, den tillåter oss då att utveckla det här en gång och sen så leverera det här i väldigt många olika utföranden. Det är till och med så att vi kan göra temporära mätningar. Här ser vi ett system som är monterat på en tripod, på ett stativ. Som man då kan bära ut vid sidan av vägen. Göra mätningar i några timmar och sen så åka hem igen. Vi kan också utföra mätningar under fart. Där monterar vi in system i bilar. Och man kan då samla in data medan man är ute och kör med den här bilen. Det är ett system som har sålt väldigt mycket i Frankrike och Mellanöstern framförallt. Det är våra största kunder. Hur gör man allt det här då? Det känns ju jättekomplicerat och när man tittar på det så ser det ut som helt olika produkter. Här har vi utvecklat vad vi kallar Flux som är en standardiserad mjukvaruplattform. Och här är verkligen nyckeln mjukvara. För när det ser ut på så många olika sätt så är det viktigt att mjukvaran skrivs en gång och testas en gång. Och sen så kan man implementera den på så här väldigt många olika sätt. Det är endast då som man kan få upp skalbarheten i systemet och nå alla de här olika marknaderna eftersom alla marknader har väldigt olika krav. Det är också så att vi är helt oberoende av vilken hårdvara. Vi kan köra Flux-systemet på många olika typer av CPUer. Vi kan använda olika typer av GPUer och vi kan använda olika typer av radar- och kamerakombinationer. Men det här var ju bara en del av hela det här. För att sluta den här loopen så räcker det inte med att ha en jättebra kamera vid sidan av vägen eller inmonterad i sitt fordon. Man måste också ha mjukvara som stöttar alla andra delarna i den här resan. För som sagt, det här var ju den mest strategiska affärsmodellen som vi ser. Och då om man tittar på hela vår produktportfölj så har vi Flux som är vägsidesystemet som jag pratade om hittills. Sen har vi Puls som är ett dataanalysverktyg som då kopplar upp sig mot alla de här sensorerna som finns runt om i världen längs våra vägar eller i våra bilar. Samlar in det, validerar att mätdata var korrekt gjort. Kanske berikar mätdata med vissa andra saker. Och skickar vidare till vår tredje produkt som heter Cilium. Det är den produkten som man använder för att processa händelserna. När man öppnar bevismaterialet, verifierar att det faktiskt är rätt, fyller i ägarinformation om det behövs och så vidare och så vidare. Och slutligen då genererar en notis och också genererar rapporter till våra kunder. Hur fort kör bilarna på den här vägen? Hur många böter har vi skickat ut? Hur många böter har vi fått betalt för? Och så vidare och så vidare. Det hanteras då i Cilium. Så det här är vår produktportfölj, de här 3 produkterna. Och tillsammans så sluter vi den här kedjan. Vi börjar titta på Puls. Jag nämnde förut att Flux, vår vägsidesplattform, är hårdvaruagnostisk. Det vill säga vi kan stoppa in den i väldigt många olika utföranden. På samma sätt är Puls sensoragnostisk.
Vi kan koppla väldigt många olika typer av sensorer till Puls. Inte bara våra egna sensorer som vi själva bygger, utan även andra sensorer. Om det finns kameror på ett ställe så är det lite nytta att vi kommer dit och behöver stoppa dit en till kamera för att köra vårt system. Så då kan vi istället integrera med den kameran. Så den stora möjligheten att integrera med olika typer av sensorsystem är en viktig egenskap hos Puls. En annan viktig egenskap är hur vi kan integrera med andra typer av databaser, vägdatabaser, fordonsdatabaser och så vidare för att då kunna skaffa oss en komplett bild om vem det är som har kört för fort och om man faktiskt har kört för fort eller inte. I bakänden så integrerar Puls med Cilium. Där har vi KPI:er. Våra kunder kan logga in i plattformen och titta hur systemet mår och hur systemet fungerar just nu. Man kan se om man får den förbättring som man vill se i till exempel sänkta medelhastigheter. För slutligen så vill vi sänka hastigheterna om vi vill att färre ska dö i trafiken. Det är också så att i Cilium, beroende på att vi vänder oss till så många olika kunder och städer, så har man olika flöden. Ibland behöver man koppla in polisen tidigt i kedjan, ibland behöver man inte koppla in polisen alls. Och ibland behöver man koppla in polisen sent i kedjan. Och för att stötta alla de här olika flödena så är Cilium konfigurerbart på ett sådant sätt så att vi kan sätta upp regler för hur vi hanterar händelser i systemet och hur vi slutligen genererar en bot. Hur vi tar betalt för boten. Om vi inte får betalt, vad gör vi då? Och så vidare. Det finns väldigt många olika alternativ på det här. Och vi kan genom att relativt sett enkelt konfigurera om Cilium för att stötta alla de här olika metoderna. Om vi tittar framåt då. En av de farliga saker som många håller på med i trafiken, det är att köra bil utan att faktiskt fundera på vad man håller på med. Vi tittar på telefonerna, vi blir distraherade av andra saker när vi kör bil. Och det här är någonting som man vill bötfälla mer för att man ser att antalet olyckor som orsakas av det här ökar. Då vill man bötfälla det mer för att få ner mobilanvändandet, att man faktiskt fokuserar på trafiken istället. Här kan vi genom att använda avancerad bildbehandling ta reda på om vi har en hand eller om vi har en hand med mobiltelefon i. Då kan man då verifiera om den här föraren har kört utan att fokusera på trafiken till exempel. Idag i Sverige så bötfälls det här av poliser som kanske fångar någon i farten. Men det finns inget egentligen övervakande system som gör det automatiskt. Här kommer vi installera de första systemen i Australien senare nästa år. Och vad händer sen då? Vi ser ju mer och mer att vi får självkörande fordon. Och vem är det som ansvarar för framdriften av fordonet om man inte kör själv? Det måste ju vara den som har byggt systemet. Och då kan man fundera på om nu fordonet kör själv, kommer man då bryta mot reglerna? Kommer man köra för fort? Kommer man köra mot rött? Troligtvis inte, för systemet kommer säkert vara designat för att man inte ska kunna göra det. Men däremot så är det ju så att det finns ett förhållande mellan fordonsleverantören, alltså den som bygger systemet, och den som köper bilen. Om jag köper en BMW idag så kan den göra 280 km i timmen. Varför kan den göra det? För det finns ju ingenstans i världen man kan köra 280 km i timmen utan att bli bötfälld. Inte ens i Tyskland. Och det är ju friheten som vi vill ha när vi köper en bil. Om jag väljer en sån bil eller en sån bil, då vill jag ha den friheten att kunna ha möjlighet att bryta mot lagen, tydligen. Och därför blir det ju väldigt svårt för fordonstillverkarna själva att implementera spärrar. För varför ska de då köpa en BMW? Här tror jag att det finns väldigt stort utrymme för spelare som oss som är oberoende från den affären som finns mellan fordonstillverkare och fordonsköpare. Som kan ha övervakande system som tittar på det här, hur man använder system. För som förare så är man tillåten att använda sin bil på ett speciellt sätt. Det är en del av friheten det innebär att ha en bil. Och där kan vi komma som en oberoende part. Tack vare vår mjukvaruplattform så kan vi övervaka den här typen av system också. På ett sätt som ser till att vi skyddar integriteten hos de som kör fordonen. Men också övervakar så att man inte gör dumma saker. Så med det. Varför ska man investera i oss då? Jag tror att vi är nog inte den största spelaren som vi bland våra konkurrenter.
Däremot så är vi det största bolaget som bara sysslar med den här typen av trafikövervakning. Så en fokuserad affärsmodell. Våra system och våra mjukvaror är fokuserade på att lösa de problemen som innebär att man ska erbjuda det här som en tjänst. Vi har stor marknadspotential. Inte bara i USA, inte bara i Sverige, inte bara i Europa, utan i många, många delar av världen. Det syns tydligt på, under förra året så vann vi en väldigt stor tender i Mellanöstern på tusentalet system som vi nu har slutlevererat. Så det finns stora marknader och växande marknader runt om i världen. Vi ser också att vi går in i till exempel i Latinamerika på marknader där man tidigare inte har haft den här typen av system och där man också har ganska stora problem med trafikdödligheten. Här kan vi komma in, vi kan styra upp övervakningen, vi kanske kan minska i korruptionen som det finns i de här länderna också. Och hjälpa till att skapa nya affärsmöjligheter för oss och hjälpa länderna att få en bättre trafiksäkerhet. Vår strategi är att öka vårt tjänsteerbjudande. Det kommer ge oss högre marginaler, det kommer ge oss jämnare inkomster och det är en marknad som vi ser där vi verkligen kan växa väldigt mycket. Vi har bra finansiella värden. Vi såg det i början när jag visade mina 2 grafer. Det är bara ett kvartal av 8 kvartal som ser väldigt, väldigt fina ut, tycker vi i alla fall. Och kanske det viktigaste i 5:e punkten. Vi försöker göra gott. Det slutliga syftet med att installera ett av våra system det är att minska trafikdödligheten på vägarna. För trafikdödligheten är en av de saker som har orsakat flest dödsfall de senaste 50 åren i världen. Mer än krig, till exempel. Så med det tänkte jag skulle avsluta med lite fler trevliga grafer. Hade du några frågor? Ja, men absolut. Tack Per. Spännande presentation här. Men om skulle du vilja beskriva mognadsgraden i er mjukvaruplattform? Är den gammal eller ny? Kan du ta oss genom den här resan då? Hur ni har gått från vad som var till vad det är så att säga? Som alla mjukvarusystem så har vi ju lite olika mognadsgrad i de olika delarna. Vi har vissa delar som är helt nyutvecklade medan andra delar som har hängt med ett tag och kanske behöver uppdateras i vissa fall. Men jag tror att vi har en bra mix av både och. Vältestad mjukvara som är körd i skarpt läge i många år. Men också mycket investeringar på ny mjukvara. Vi investerar kraftigt i att anställa fler mjukvaruutvecklare. Vi utvecklar kontinuerligt vår mjukvara. Och vi har i alla fall i de delarna som är nyutvecklade, en väldigt modern mjukvarustack. Vi använder samma mjukvarustack som Spotify använder för sina backend-system till exempel. Du pratar om att ni anställer folk. Hur många utvecklare är ni i dagens läge? Då måste jag räkna lite gärna. Mjukvaruutvecklare så är vi nog en 40 stycken. Och sen så lägger vi till hårdvaruutveckling som görs lite mer distribuerat i gruppen. Där kanske vi har en 20 stycken till. 60 personer. Det är ganska stort egentligen givet den storleken på bolag som ni är där skulle jag säga. Sitter de här samlat eller är de utspridda i de olika världsdelarna? De är fokuserade på Amsterdamregionen. Där har vi flest människor anställda. Men vi har även anställda här i Stockholm, i Jönköping där vårt svenska huvudkontor är. Och naturligtvis som många andra bolag som sysslar med mjukvaruutveckling så har vi en väldigt liberal policy vad gäller varifrån man arbetar. Jag är en testare, hon sitter hemma i Brasilien just nu och arbetar. Hon tycker det är lite jobbigt med tidszonerna men det funkar ganska bra. Jag funderar lite på skalfördelarna, för du är inne lite på det. Men är det så att om man tar USA då, som exempel, kräver olika stater och olika städer sin egen uppsättning så att ni egentligen har väldigt många configs ute som gör att det blir dyrt att drifta i framtiden vid uppgraderingar och så vidare. Hur har ni löst den delen? Oj, sjukt bra fråga, tack för den. Ja och nej skulle jag vilja säga. Det är samma människor som sitter och tittar på händelserna, men de behöver logga in och logga ut ur systemen. För vi har stora krav på oss att hålla data åtskilt. Så därför har vi separerade system. Då kan man fundera, om man har separerade system, har vi 30 datorer som står i garderoben? Och där är svaret nej, för vi har virtualiserat det. Så vi har 3 stycken datorer som kör hela USA-systemet. Och sen så har vi virtualiserat alla de olika städerna ovanpå det.
Om man tar ditt serviceerbjudande som du är inne mycket på här, om man tar lite ekonomin i det här, hur ser den ut? För jag kan tänka mig att ni tar dels betalt för mjukvaran och dels har ni en annan kostnadsmassa, det är personal och det är kaffekoppar och lite hyror och så vidare. Om man liksom på ett ungefär, den här mjukvarudelen, är den, om man, utan att gå in på allt för mycket detaljer och genomsnittligt, är det någon form av, är det majoriteten eller är det minoriteten? Hur tänker ni där, så att säga, det totalerbjudandet? Totalerbjudandet, och speciellt det som vi vänder mot våra kunder, det handlar om vilket värde som skapar för dem. Och värdet mäts lite olika beroende på vilken stad man vänder sig till. Vissa tittar på hur många böter eller hur mycket pengar man får in från bötesbelopp. För i vissa fall kanske städerna har en ganska dålig ekonomi. Det kanske är en stad som har sett sina industrier stängas och folk har stor arbetslöshet och man inte får så mycket inkomster. Så då använder man det här som en inkomstkälla. Och då tittar man på hur stora bötesbelopp man skickar ut varje vecka. Och i det fallet så tar vi betalt baserat på hur mycket böter vi skickar ut. I andra fall så är det en fast månadskostnad. Det är någonting som vi måste förhandla separat med varje kund. För att se till att vi levererar värde till dem och de ser att vi tar betalt med någonting som motsvarar det värde som vi levererar. Det låter lite grann. Traditionellt har ju mjukvarubranschen varit ganska inriktad på stora licensintäkter som kommer då klumpvis och upfront. Men skulle du hävda att ni har en mer cloud-liknande modell där man tar mer löpande betalt över tid, vilket då minskar slagen i intjäningen? Är det en fair tolkning? Det tycker jag är helt rätt. Mycket är användningsbaserat. Så hur mycket vi använder systemen, hur mycket saker vi samlar in, hur många brev vi skickar ut. Det är den största delen av kostnaden. Men som sagt, det är lite unikt beroende på vilken kund vi pratar om här. Du var ju lite inne här på data och big data som jag tycker är väldigt, väldigt spännande. Hur skulle du våga sträcka så långt som säga att ni är på väg att skapa en världsledande position i den som äger mest trafikdata? Och om inte, finns den möjligheten? Jag tror att vi är på god väg att komma dit. I våra system i USA, endast där har vi ungefär 500 kameror som har varit igång sedan 2016 ungefär. Vi har väl 3,5 miljard datapunkter insamlade från dem. Och där en datapunkt är att ett fordon åkt förbi vår kamera. Och då har vi information om den passagen. Vilken hastighet man körde i, vilken fil man körde i. Tittar man in i vårt data så ser man jättetydligt när de hade stängningar i USA kring corona. Vi ser också hur trafikbeteendet förändras under den här tiden. Man ser att man har en kraftig dipp i trafikvolymen precis efter att stängningen skickades ut. Det var ju en presidential order. Nu stannar alla hemma. Och då ser man att trafikintensiteten på vägarna dök. Men bara ett par dagar senare så hade det nästan återhämtat sig. Och det intressanta var att under den här perioden så körde folk mycket, mycket fortare också. Så att skulle man också kunna tänka sig att den här datan kan användas i ett bredare perspektiv, inte bara för trafiksäkerhet utan till exempel för miljöfrågor och trängsel. För det finns ju många andra problem som är förknippade med trafik, inte minst i USA då, där det är mellanåt väldigt trångt på vägarna. Absolut. Det är ju någonting som vi naturligtvis tittar i. Här måste vi vara försiktiga för det data som vi hanterar är ju väldigt känsligt. I slutändan så handlar det om att folk bryter mot lagen och det måste vi hantera på ett väldigt speciellt sätt. Men om vi är noga med att anonymisera data så att man inte kan spåra det tillbaka till individer, då kan vi använda datat på olika sätt. Och det är ju naturligtvis en guldgruva att ösa ifrån. Särskilt om man börjar kombinera med andra typer av datakällor. Vi kan kombinera det med försäkringsdata eller olycksdata eller väderdata och se hur trafiken påverkar olika delar. Och miljöer i Amsterdam och i Haarlem, 2 stycken städer i Holland, där kör vi deras miljöprogram också. Då har de miljözoner i staden och sen så är det förbjudet för bilar med en viss utsläppsklass att köra in i de här zonerna under vissa tider på dygnet. Och då har vi system då som säkerställer att det är så. Om man då kör in med en för smutsig bil under en tid som man inte får, då kommer en bot i brevlådan. Och tack frågan så vet som var i Milano med en hyrbil på fel ställe och åkte på en böter. Så kan det gå. Ja.
Hur försöker ni positionera er mjukvara då relativt konkurrenterna här? Vad vill ni framhäva som era stora styrkor i konkurrensen? Jag skulle vilja säga att bland våra konkurrenter, så som jag sa, vi är inte störst. Vi slåss mot några riktigt stora drakar. Men den här typen av trafikövervakning är bara en del av deras hela verksamhet. Vilket gör att de har inte alls samma fokus som vi kan ha. Och när man säljer tjänster så handlar det inte så mycket om mjukvaran. För jag säljer ingen mjukvara till dig. Jag säljer en tjänst till dig. Och om den tjänsten är bra, om vi har rätt servicenivå gentemot våra kunder, då vinner vi. Sen mjukvaran som vi har utvecklat, den tillåter oss att genomföra de här tjänsterna på ett så effektivt sätt som möjligt. Och för att komma tillbaka till data, att vi använder de här datamängderna för att effektivisera våra flöden. Vi kan ju se, om vi gör den här ändringen i gränssnittet så att våra operatörer behöver röra musen lite mindre, då kan vi öka effektiviteten. Vi kan ha fler händelser processade av färre operatörer, vilket ju hamnar på vårt bankkonto till slut. Jag tänkte nästan fråga det, för upplever du att det finns också mycket möjlighet att utveckla det här mot en allt mer automatiserad tjänst? Man ser ju på era bilder till exempel att det sitter ju emellanåt ganska många människor i de här rummen. Ja och nej. Vi vill automatisera så mycket som möjligt av det tråkiga. Eftersom vi håller på med saker som styrs av lagstiftning så finns det väldigt mycket lagar och regler som säger att det måste vara människor. Människor som har vissa certifikat som då godkänner de här böterna. Det går inte att automatisera i den lagstyrning som finns idag. Däremot så automatiserar vi supportar dem så mycket som möjligt. Så att istället för att ta upp ett event och fylla i massor med saker så tar man upp det och allting är förefyllt så behöver man bara trycka på okej. Så det kommer finnas mycket människor i vårt system fortfarande. Men däremot så kommer de människorna kunna göra mer och mer saker så att vi kan växa våra affär utan att växa antalet människor. Så högre produktivitet då? Högre produktivitet. Ja. Men däremot så finns det ju en minsta nivå. För vi måste ju ha alla de här funktionerna som jag pratade om. Vi måste ha någon som svarar i telefon när man ringer in och kanske är upprörd över att man kan inte ge sina barn mat för att man måste betala böter och sådana saker. Eller hur gör jag? Det här var svårt. Då måste man ha någon som kan svara i telefon och kan hjälpa. Och man måste ha folk som tittar på händelserna och faktiskt validerar att det är på riktigt. Så vi måste ha en minsta massa. Och det är det vi hjälper våra kunder med. För de har ju inte möjlighet att ha den här minsta massan. För startavgiften är liksom ganska stor att börja. Och då kommer vi in på något intressant tycker jag. För det handlar ju egentligen om stordriftsfördelar genom att ni servar då många ganska små kunder i USA. I våra länder tänker vi ofta till exempel Trafikverket. Det är ju en ganska stor kund. Men i USA så har ni egentligen en relativt små städer. Stämmer inte det? Och det blir ju väldigt dyrt för dem att sätta upp en hel sån här trafikövervakning själva. Är det så ni säljer in tjänsten? Absolut. Våra målgrupper är de mindre städerna, alltså med amerikanska mått sett. Det är en ganska stor stad här i Sverige. Men där borgmästaren kanske driver järnaffären också samtidigt. Jag menar, där har administrationen inte möjlighet att drifta ett så här system. Men de ser de stora fördelarna som de kan få i ökad trafiksäkerhet och ibland också intäkter till staden. Så där tror vi att vi kommer in med en mer personlig kontakt till dem. För det är precis det de behöver också. När en stor drake kommer in och tar Chicago så är det jättebra. Men de har inte möjlighet att göra så mycket personlig service till de här små ställena där vi kan vända oss till. Så vi tror att vi har den bästa servicen och den bästa personliga kontakten med våra kunder. Vilket gör att ni också kan rikta in er på kanske segmentet under de allra största städerna. Exakt så. Ja, där kanske inte priskonkurrensen är lika hård heller. Nej, som jag sa, är man ett riktigt stort bolag då vill man ju ta in stora affärer. Ja. Det är så man måste göra. Vi har fördelen av att inte vara riktigt lika stora utan vi kan ta de här lite mindre affärerna men ta många av dem. Vi har pratat mycket USA här och det är därifrån egentligen den här modellen stammar. Vilka marknader är det nu som ligger närmast i hands att börja anamma den här tjänstemodellen som är lite annorlunda för oss svenskar? Vi är annorlunda här. Vi tänker inte på det viset. Nej. Börja. Vi har redan lanserat det här. Tyskland startade vi ganska många år sedan. Ja. Latinamerika, där kör vi i Colombia kör vi ett system baserat på exakt samma modell. Vi vann en tender i Tasmanien i Australien som är det första fullskaliga trassystemet i Australien. Vi har också kört ett system för ACT som är en av staterna i Australien i ganska många år, men det är inte fullskaligt tras utan de opererar men vi erbjuder vår mjukvara.
Och sen så andra länder. Vi har pratat om afrikanska länder, utvecklingsländer, Karibien, små öar med 3 poliser. De har inte möjlighet att göra det här, men där kan vi komma in och ställa dit våra kameror och genomföra. Spännande. Det var faktiskt min sista fråga. Tack så hemskt mycket Per för att du kom hit och berättade om er spännande mjukvaruutveckling. Ni som tittar, tack för att ni deltar i vår mjukvarudag här på Erik Penser Bank. Fortsätt gärna att titta på våra produktioner på Penser Play. Tack!
God eftermiddag allesammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på mjukvara och tech. Med mig har jag Olof Edin, VD, och Mattias Ek, CFO från Signup Software. Olof, välkommen. Tackar. Scenen är din. Tack. Ja, Mattias kommer att komma in och berätta lite kort om siffrorna här senare. Och jag kommer att berätta lite om för hur Signup kom till och var vi står idag. Vi gick ju till börsen 24 november förra året, så att vi är relativt nya på börsen. Och vi var väl lite i grevens tid, tror jag. Det var ju lite trögare och kallare på börsen precis efter vi hade hoppat in. Så Signup är ett svenskt företag som grundades 1999 av far och son. Och vi har ett rätt så tydligt värdeerbjudande. Vi säljer till CFOer som behöver hantera sina fakturer, så att det snurrar snabbt genom bolaget. Så det är en väldigt enkel affärsidé utifrån det perspektivet. Vi har alltid hyrt ut mjukvaror. Det började vi med 20 år sedan. Vi var rätt så ensamma på den tiden, men nu har alla hängt på. Vi hade aldrig tagit in något kapital innan vi gjorde IPO. Det var den första. Vi gjorde runt 200 miljoner som vi plockade in där för att fortsätta att driva vår tillväxt. Och vi har tjänat pengar i snart 20 år. Och vi har lyckats skala ut över världen, och där kanske vi skiljer oss från en del andra. Och det är genom Microsofts partnernätverk helt enkelt. De ser likadana ut i de flesta länderna. De är lite som McDonalds där. Och det har vi nyttjat då för att vi säljer på samma sätt i de flesta länder där vi finns tillgängliga. Och sen har vi lyckats samla ihop bra gäng under de här åren. Nu sitter vi i Mall of Scandinavia, men de första 20 åren så satt vi i Hallonbergen. Men vi har flyttat lite över kommungränsen där mellan Sumpan och Solna. Så sammanfattningsvis vårt bolag, om vi börjar att titta lite på de här tårtorna här uppe, så ser ni att ARR:en då, eller de återkommande intäkterna, där har vi ungefär 30% i Sverige och 70% utomlands. Och det är den anglosaxiska marknaden som växer snabbast för oss, med Australien och USA. Och det här är primärt Australien, APAC här uppe. Och sen har vi Nordamerika som är ungefär 20% av vår portfölj av licenser. Sen är vi ett väldigt tydligt mjukvarubolag. Vi har 83% av våra intäkter från mjukvaror och 70% från konsulttjänsterna. Och det är mest till för att föra in det här. Man måste komma och fråga lite, hur vill du hantera dina flöden? Och sitta i lite workshop och sätta upp lite parametrar tillsammans med de mottagande kunderna. Och det är konsulttjänsterna som egentligen driver vår mjukvaruförsäljning också. Sen är det ju klart att många av partnerna implementerar det här åt oss. Och det försöker vi göra så mycket som möjligt. Vår konsultdel skulle kunna vara mycket större, men vi håller den så lite vi kan för att få ut så mycket mjukvara som möjligt. Det är vårt mål. Vi har en tillväxt de 3 senaste åren på dryga 30%. Att få nya kunder behöver vi inte lägga så mycket tid och kraft på, eftersom partnerna plockar in det. 75% är sålt via partners. Jag kan ta ett exempel. Vi hade Gunnebo här som nu delas upp och säljs i olika delar. Vi hade gjort för kärn-Gunnebo, och sen så är det då en del som säljs över till Garda Security. Och då ringer de bara oss och säger vi vill också ha det här för våra nya division nu. Så det är en väldigt enkel försäljning för oss helt enkelt. Och kunderna stannar också länge. Vår första kund var faktiskt Öhman Fondkommission. Och de är fortfarande kunder idag, så de får 20-årsjubileum nästa år. Och det gör ju då att vår churn är relativt låg. Och det gör att den här ration mellan lifetime value och customer acquisition cost är 35:1. En annan stor fördel vi har, det är att kunderna växer med våran. De kan egentligen aldrig växa ur vår mjukvara. Så man tar en kund som Scania till exempel, så börjar de på en lägre nivå, sen rullar de ut fler länder. Nu hade vi tänkt att göra rysk funktionalitet, men det skalade vi tillbaka, och så har de rullat ut till andra länder istället. Och vi prissätter ju våra mjukvara baserat på hur många fakturer vi processar. Så det gör att kunder som sådana växer hela tiden. Och det är det ni ser här i Net Retention Revenue. Det vill säga vår befintliga kundbas växer knappt 10% utan att vi behöver göra så mycket med dem helt enkelt. Det här är den historiska utvecklingen de senaste 9 åren är det väl. Och
Vi är ett sånt här rule of 40-bolag, så vi har en summan av tillväxten och ebitda-marginalen är över 20%. Vi hade ett litet hack i kurvan här 2018. Det var egentligen inte verksamheten, utan det var att vi gjorde om redovisningsprinciperna. Förut så tog vi hela intäkten i månaden vi fakturerade, men vi fakturerar årsvis i förskott och nu smetar vi ut över hela året helt enkelt. Så det är den skillnaden där. Här är en liten bild på vad vi gör. Så att fakturor kommer in som papper eller pdf eller EDI eller som XML-filer eller Peppol eller Svea-faktura eller vad det nu månde heta med någonting. Då tar vi in det i någonting vi kallar data capture, där det går in alla de här olika kanalerna. Och där tolkar man då helt enkelt ut. Om det är en pdf, ja då måste man ju hitta var är fakturan och vad är beloppet och vad är momsen och så vidare. Och det har vi en mjukvara då som kallas Xflow Data Capture. Och sen så lyfter vi in det inne i affärssystemet. Och det här är Microsofts affärssystem då. De har 2 stycken stora affärssystem globalt, Microsoft. Ni känner till Office-programmet, men det som de har som affärssystem, det heter Dynamics. Och inom Dynamics så finns det 2 affärssystem. Ett som är en liten lilla syster, som till exempel Hässelby blommor eller Kicks använder sig av när ni köper smink eller något sånt där. Och så finns det stora då, som Scania och Coca-Cola och Assa Abloy använder sig av. Men båda de här 2 representeras av den här loddan. Och så kommer det in en faktura och så kodar man den och så kör man ut den så folk kan godkänna om den stämmer på sin telefon. Och sen så bokar man det och sen är det färdigt för betalning. Och då är vi klara. Så det är en väldigt greppbar och enkel process och den försöker vi då för ekonomicheferna köra så ekonomiskt, så kontrollerat och så bra som möjligt. Yes. Marknaden då, det kallas då AP Automation eller på svenska EFH, elektronisk fakturahantering eller Account Payable Automation. Och den marknaden växer stadigt och den var givetvis extra pådriven av covid, för folk kan inte hålla på och springa runt och skicka runt pappersfakturer på företagen då. Det var ju längre att skicka dem. Så det var en väldigt bra sak för oss att digitalisera den processen. Och den andra bra saken för oss då, det är ju att Microsoft växer väldigt väl inom affärssystem. De tar marknadsandelar globalt, så att egentligen vi hinner inte växa lika fort som Microsoft gör. Och det gör att vår adresserbara marknad ökar ju hela tiden. Här är en liten rolig kund som vi har fått sen vi var här sist, Chicago Bears. Så för er som gillar amerikansk fotboll så har vi ett antal idrottsföretag. Och i Chicago då så finns det här björnarna. Och de tittade ju på olika affärssystem och sen så väljer de ju då oss som en ISV eller Independent Software Vendor. Alltså ett liten tilläggsmjukvara till Microsofts affärssystem generellt. Och Microsoft vill ju inte göra allting här åt alla, utan de lämnar ju vissa luckor. Och det är där vi kommer in. En annan kollega i branschen här i Sverige är ju Formpipe som har en för output management, där man skriver ut saker och ting. Och vi tar ju hand om sakerna på den ingående sidan. Så de kom till och sen så finns det givetvis någon som implementerar det här och det är Microsofts konsultpartners helt enkelt. Vi är en mjukvarupartner, men det finns också många som lever på det här utifrån konsulttjänster. Och då låter vi dem göra jobbet. Sickage heter det fallet för just Chicago Bears. Och vi levererar mjukvaran och skickar en faktura. Så det är också en väldigt smidig leveransprocess och det är där vi kan leva och frodas i Microsofts nätverk då. Så det var bara en liten representation och symbolisering av det. Här är våran lilla resa. Först så stack vi till Australien. Det var vår första internationella expansion. Och det var en av våra kunder, en IT-chef som hade använt vår mjukvara. Och när han flyttade till Australien så frågade han, kan inte jag få starta ett bolag? Så det fick han. Så då körde vi igång med det 2010. Och förra året så växte vi då alltså över 100% ner i Australien. Australien är en fantastisk marknad för oss. Och sen så när det var cloud av det här för Microsoft 2017, då var det mycket lättare för oss att komma åt kunder runt om i världen. Vi köpte vår danska distributör, då passerade vi 100 miljoner i ARR. Vi har dragit igång Benelux, Nordamerika och nu i år då så har vi satt igång Singapore och UK också. Så vi har ett kontor i London och ett i Singapore numera också då. Och det här gör vi då genom att växa antalet partners. Det är ju vår viktigaste kanal ut. Vi är uppe över drygt 100 partners nu som säljer vår mjukvara.
Och så får de en kommission för säljarbetet helt enkelt. Och så implementerar de också. Och vi fixar en ny licensnyckel. Och sen så är vi väl uppe nu då i runt 1250 kunder globalt. Kunderna är rätt så spridda. De topp 10 kunderna är då 7%. Vi fick en ny största kund under augusti här. Carter Building System, ungefär som Excel-bygg eller Beijer eller något sånt där här i Sverige, fast som är stor i Australien och Nya Zeeland. Och det vart ungefär 1% av vår omsättning när vi fick så vi är väldigt spridd och fin kundbas där det inte är hela världen om vi tappar vår största kund. Men det är givetvis väldigt roligt när vi får en ny största kund också då. Men ni ser här, det är Ikea och det är Viking Cruises och det är Synsam och det är Intrum och det är Coca-Cola och Australian Football League och det är Formula 1 och det är många kända varumärken som använder våran mjukvara helt enkelt. Och så jobbar vi med alla de här partnerserna då också. Sen har vi några kollegor i branschen. Många kommer ju upp härifrån Norden där vi har hållit på med AP Automation länge. Så finska Busware som numera är utköpt från börsen och även Bottomline som är en stor amerikansk spelare. De är också utköpta. Thomas Bravo har köpt ut dem medan vi gick till börsen. Och så finns Medius palett som numera heter Rillion då. Och så finns det några andra som är inbyggda. Det är egentligen det som är våran stora USP, att vi finns inne i affärssystemet. Många av de andra finns utanför, så man måste bygga en integration då och skyffla data fram och tillbaka. Men här behöver man ingen extra gränssnitt egentligen för de som jobbar i det. Och det finns ett par sådana som finns inbyggda som är våra direkta konkurrenter också. Ja, fortsatt tillväxt då. Det hade vi tänkt att fortsätta med. Och geografin som ni såg, vi har lagt till ett par nya länder. Så nu handlar det om ju att få riktigt snurr på de länderna. Och det andra är ju då givetvis att sälja mera. Vi har ju egentligen bara en produkt i dagsläget och då kan de använda mer och mer fakturor. Så på så sätt så växer vi. Men vi tittar också på att lägga till mer mjukvara helt enkelt som de kan använda sig av. Och den tredje vägen är givetvis förvärv. Vi tog in en del pengar då och vi konstaterade ju precis när vi hade gått på börsen att väldigt mycket var dyrt. Nu har det blivit lite mer attraktiv prissättning så nu börjar det nog bli lagom att använda våran kassa till det. Sen är det givetvis möjligt att gå till nya länder. Vi har ju gått upp hit. Japan är en annan intressant marknad. I Europa så har vi ju Frankrike och Tyskland där vi inte har. Vi säljer ju fortfarande i de länderna men vi har ingen egen personal. Och vi får extra snurr när vi lägger egen personal i ett land. Men nu har vi lagt till 4 länder här på 2 år. Så jag tror vi kommer inte att lägga till så supermånga nya länder utan vi kommer mer att växa i de länderna vi har i dagsläget då. Och det här är bara en liten symbolisering om hur det går med våra befintliga kunder. Här var några kunder som vi liksom när vi fick in dem 2017 och vi jämför samma kunder här några år senare. Då har de växt 35% av sig själva för att de processar bara fler fakturer. Och det här är en annan representation av samma 20 kunder här. Men här har ju en hel del av dem bytts ut för vi fyller på med större kunder hela tiden. När Microsoft kommer in på större kunder och konkurrerar med SAP och Oracle som är de stora drakarna inom affärssystem, då får vi större kunder också. Och det gör ju att de stora kunderna processar fler fakturer och då är det bra för sign-up. Yes, bra. Då skulle jag släppa in Mattias och berätta lite mer exakt om våra siffror. Välkommen. Toppenbra. Tack så jättemycket. Ja, men Olof har ju berättat om bolaget, om resan som bolaget har gjort och produkten och våra konkurrenter. Men hur översätts det här då till våra siffror? Ska vi se om man trycker höger. Så det här är vårt senaste bokslut, det är 2021-siffrorna. Där man ser att vi har en väldigt, väldigt stark tillväxt som låg på 44% under 2021. Och vi har en lönsamhet som är 33 miljoner med 18% ungefär, vilket är fantastiskt även i den här branschen. Så att vi vill ju vara ett Rule of 40-bolag och ha en tillväxt och en ebitda-marginal som tillsammans överstiger 40%. Vilket vi lyckas med råge här då, som vi kan se. Och om vi tittar då lite hur det ser ut i närtid och våra senaste Q2-siffror så ser vi att tillväxten är fortfarande jättefin. Bara tillväxten i sig gör att vi kvalificerar oss som ett Rule of 40. Men vi ser att ebitda-marginalen är lite lägre.
Och enda anledningen till att den har sjunkit egentligen, det är att vi har gjort ett antal investeringar, dels i ny personal i Stockholm och på headquarter, men också de satsningarna som vi har gjort runt om i världen med etableringen i USA, Nederländerna och nu senast i Singapore. Det är personal som vi anställer primärt, som kostar pengar, som ska sälja produkten vidare, men som även jobbar väldigt aktivt med R&D, alltså utveckla produkten vidare för att den ska vara väldigt konkurrenskraftig även i framtiden. Men det här är väldigt medvetna satsningar vi har gjort och har tagit och en lite lägre marginal helt enkelt, och som kommer generera tillväxt och lönsamhet i framtiden. Vi kan ju titta lite på de målen som sattes upp när vi gick till börsen för knappt ett år sedan. Och då sa vi att vi vill ha en organisk tillväxt på ARR på 25%. Det kommer vara primärt drivet av produkten i sig själv. M&A kommer kunna stärka upp det ytterligare, men det här är den organiska tillväxten. Lönsamheten ska vara på medellång sikt 20%, vilket vi bedömer som absolut realistiskt, och som vi såg på 2021-siffrorna så ligger vi väldigt nära 20% redan där. Och sen kommer vi dela ut cirka en fjärdedel av vinsten kommer återgå till aktieägarna årligen. Vi hade ingen utdelning i höstas eftersom vi precis hade introducerats, eller i våras då, men för 2021. Men det är absolut ambitionen att vi ska dela ut en stor del av vinsten framgent. Det var det hela som vi hade i bildväg. Släpper vi lös för frågor. Bra, utmärkt. Tack så mycket Olof och Mattias. Ja. Och min första fråga är, och ni har ju visat den lite nu, kan ni beskriva nyckeln bakom er väldigt starka CAC då LTV-tal? För det är ett nyckeltal vi har diskuterat mycket här idag. Ja. Nej, men om man säger den ena faktorn i det är hur länge kunderna stannar. Och de stannar väldigt länge för att man byter inte det här när det fungerar och det fungerar bra. Och eftersom det hänger ihop med affärssystemet och man inte byter det så ofta, det gör att det blir en väldigt stor stickiness. Vi har några kunder som lämnar oss, det är oftast efter att de blir uppköpta och deras nya koncern har SAP eller Oracle och ska de byta affärssystem. Och då kan inte vi vara med längre för vi levererar bara på Microsoft-plattform. Så det är att de stannar länge, customer value blir högt. Och den låga customer acquisition cost, ja, den beror ju på det partnerdrivna säljet egentligen. Så det är därifrån vi kan hålla kostnaden nere. Vi behöver inte ha så mycket egen personal, utan vi kan ha en person som pratar med 10 partners och de sköter en stor del av försäljningen. Och de säljer ett stort affärssystem och så är vi med på en hörna och hanterar en av de viktiga processerna för CFO. Utmärkt. Och man kan beskriva lite, det är den fråga jag gillar att ställa, teknikbolag. Man kan beskriva lite, vad ger er produkt för avkastning mot slutkund? Vad är den främsta faktorn som gör att man väljer att investera i sign-up software som inköpare av mjukvara? Ja. Och då ska jag säga att minnesregeln för mig själv brukar vara CCC. Kost, vi håller kostnaden nere per transaktion som åker igenom. Man kan alltså få en faktura som går in från början, identifieras av AI och sen så går den hela vägen till betalning. Så den är i princip hyresfakturor och mobilfakturor. Alla de där ska man inte någon behöva se överhuvudtaget, utan det hanteras helt automatiserat egentligen då. Så det är kostnadsbesparingen. Och sen så har du då compliance. Att du följer lagar och regler, till exempel om du är inom medtech-industrin och du ska göra ändringar och så vidare. Att du alltid är compliant både till finansiella regelverk och till andra typer av regelverk. Och det hjälper vi också till med spårbarheten av det då. Och sen är det ju control. När revisorerna kommer, då har du spårbarhet på exakt vad som har hänt med alla fakturer, vem som har attesterat, vem som har tittat på dem och den helheten. Och det är ju också en säkerhetsfråga det här. Vi ser att fraud ökar ju rätt så mycket när folk får fuskfakturer helt enkelt. Men det kan vi också hjälpa till att stoppa längs vägen helt enkelt. Och det är lite på samma tema som jag vet att när jag pratade med sign-up software tidigare. Tid är pengar. Ja. Och min nästa fråga, och det har ju visat väldigt tydligt på det, det är just med net retention rate. Hur jobbar ni aktivt för att växa intäkterna på befintliga kunder?
Ja, det fina är ju att kunderna gör ju det av sig själv. När en koncern har valt, om vi nu tar Coca-Cola Bottling i Sydafrika hör av sig till oss och de har då bestämt att de ska inte köra SAP i den afrikanska kontinenten utan de ska rulla ut Dynamics. Och då har de bestämt sig för att göra det och då köper de våra mjukvara och så börjar de ner i Sydafrika och sen tar de Angola och Uganda och så bara jobbar de sig igenom alla. Så automatiskt när vi har gjort den första försäljningen till den typen av kund, ja då rullar det på. Sen finns det ju givetvis andra som vi får hjälpa till och utbilda partners och trycka och fixa och så här. Men i stort så är det alltså beslut som redan är tagna från de stora koncernerna. Okej, så upsell, om man kallar det för upsell sker egentligen då automatiskt i och med att kunden växer? Det är det som är det fina i kråksången. Och min nästa fråga är, vilka konkurrenter möter ni i upphandlingar? Och vad är det för typ av bolag? Nej, men det är ju de som vi hade uppe på sliden här. Vi har ett bolag som heter Continia som bara finns då på lilla syster av affärssystem som heter Business Central, ett danskt bolag som har funnits länge som är duktiga på det. Och sen finns det en holländare som heter Extension som är duktiga inom F&O då, eller Finance and Supply Chain, det stora affärssystemet. Det är de två inbyggda konkurrenterna som har en av affärssystemen i var. Vi har båda och konkurrerar med båda dessa två. Men vi är betydligt funktionellt rikare än båda de två lösningarna. Sen har du de utanpåliggande som måste integrera, som jobbar mot många olika affärssystem. Och där är Medius en duktig spelare, svenska Rillion en annan duktig spelare i det segmentet. Och vi rekommenderar ju dem när man vill köra mot flera olika affärssystem. Om de har SAP i en division och de har Microsoft i en annan och så har de Jeeves i en tredje. Då är inte vi en spelare för de vill attestera hela vägen upp. Så då är de andra en bättre lösning. Okej, bra. Och vad upplever ni är de största fördelarna med partnerskapsförsäljning? Ja, det är ju att få den internationella hävstången. Vi hade ju aldrig kunnat gå internationellt utan cloud och partnerförsäljningen. Så för oss är det ju en av våra levebröd helt enkelt att ta hand om våra partners och att de kan sälja. Och det gör ju att vi hela tiden får ett rinn av nya affärer som vi inte har koll på. Och partnerna är ute och pratar med alla dessa kunder. Vi hade inte haft en chans att göra det själva. Och när man tänker då, vilken motpart är det som köper upp er mjukvara hos kundbolagen? Antingen är det ekonomichefen eller IT-chefen. Det är de två. IT-chefen har vissa fördelar att han får allting in i lösningen och så vidare. Och om det är någon som gör en rejäl utvärdering av processerna och så vidare, ja, men då är det ju ekonomicheferna som är drivande ofta för att liksom spara pengar eller få en bättre kontroll eller regelefterföljnad helt enkelt. Och det är också en fråga jag ställt till nästan alla bolag som har kommit idag. Men det har ju varit en väldigt turbulent år i makroekonomin och på de finansiella marknaderna. När ni pratar med potentiella kunder och när ni pratar med era partners, märks det här, har det här märkts av än? Ja, alltså, eftersom vi har en rätt så lång historik så kan vi ju se liksom både liksom 2009-krisen och 2001-krisen nästan också. Och det rör inte oss speciellt mycket, utan den här automationstrenden är så pass stark så att vissa sektorer blir påverkade när de drabbas hårt av supply chain och så vidare. Men på det stora hela, eftersom vi är en horisontell lösning som går allt mot liksom Läkare utan gränser och Formula 1 och Coca-Cola, så är det alltid tillräckligt många av våra branscher som går bra även i en lågkonjunktur. Så vi har inte känt någonting egentligen av det här. Okej, utmärkt. Och ni har ju pratat lite om förvärv. Ni sa att det var ganska dyrt för ett år sedan och när ni kom till börsen. Vad är det ni letar efter om ni skulle utvärdera förvärv? Ja, vi är ju inom Financial Process Automation. Vi vill automatisera flödena som ekonomichefen har under sina vingar. Och då tittar vi naturligt då på saker som kan förlänga vår befintliga process. Vi tittar mera på liksom fakturaflödet tidigare. Vi tittar på fakturaflödet efter. Och sen finns det ju andra processer som reseräkningar och andra saker som vi har tittat på också. Då. Så att inom ekonomichefens domän och vad kan vi hjälpa honom eller henne att automatisera. Okej, så då behandlar det i princip förvärv som kan hjälpa er växa på befintlig kundbas? Ja, och sälja ett större paket och ta en större del av kundens plånbok där helt enkelt, där vi inte är idag.
Och då har jag två eller tre frågor till. Och min nästa fråga, ni har ett väldigt tydligt finansiellt mål. Ja. Och då är min fråga, om man tittar på tillväxt hos ett mjukvarubolag så brukar jag säga att det finns två källor man kan driva den på. Nya kunder och befintliga kunder. Hur känner ni mixen av de här två för att ni ska kunna upprätthålla att ni når era finansiella mål? Ja, nej, men det är ju någonstans 5-10% på befintlig kundbas som vi ser. Men vi tar ju fortfarande väldigt mycket nya logos som är drivande. Och som jag nämnde så växer ju i dagsläget Microsoft snabbare än oss. Så vår kundbas och adresserbara marknad ökar hela tiden också. Så att mitt interna mål är att åtminstone växa lika snabbt som Microsoft gör. Sen är det klart att ett möjligt hot är om Microsoft inte skulle vara framgångsrika. Men det är väldigt många år. Vi har kanske max 1% av Microsoft-kunderna. Så 99 finns kvar att växa på. Okej, utmärkt. Jag tänkte då, ni har en konsultverksamhet. Och det har även ett av de andra bolagen som jag har träffat här. Ja. Kan du beskriva lite vad den tillför? Är det framförallt att det är implementeringar och växa på befintlig kundbas? Eller vad? Ja, det är primärt vid implementeringar som vi använder och sen så utbilda partners också. Så att när en ny kund kommer, vi fick ett par igår här, och då säger de att men nu vill vi ha det här uppe och körs. Och då säger vi men det är ungefär 100 timmar från vår sida som vi behöver. Så det är inte större projekt än så. Sen kanske deras hela projekt det kan vara 10 000 timmar. Men våran del är bara 100. Och då säljer vi det till ett fast pris och så kör vi det helt enkelt. Men då måste vi vara följsamma mot det stora projektet. För där är det kanske 100 andra personer som är involverade. Så vi följer ju med som sista vagnen kan man säga på de stora projekten som körs. Okej, utmärkt. Och min avslutande fråga, det är en lite CFO-relaterad fråga. Ja. Och jag har ju noterat att ARR växer betydligt snabbare än omsättningen just nu. Kan du beskriva lite den här dynamiken bakom det? Alltså vi räknar ju ARR från att vi stänger en kontrakt och kontraktet börjar gälla och så tar vi in då räknar ju ARR på, det är ju annual recurring revenue, så det är ju en årsintäkt du räknar med där. Samtidigt så periodiserar vi ju ut intäkten så det kommer ju bara 1/12 åt gången, eller 3/12 per kvartal. Så du har ju en släpning där på upp till 11 månader då egentligen kan du säga, 11-12 månader innan det får fullt genomslag. Så att växer ARR med 1 miljon 1 juli, då tar det ju 12 månader innan den miljonen har ramlat in och kommer på som revenue på topline. Så det är därför du har en fördröjning och ett lagg där. Så exakt, så ARR-tillväxten är egentligen en leading indicator? Ja. Absolut. Bra, och det är även den jag försöker fokusera på faktiskt. Bra, utmärkt. Olof och Mattias, tack för att ni tog er tid och kom hit till Erik Penser Bank. Och tack ni alla som har tittat både online och här. Tack själva. Tack.
Hej och välkomna till dagens sista presentation här på Erik Penser Bank. Mitt namn är Hugo Lisjö och jag arbetar som analytiker här på banken. Nu har jag den stora äran att få presentera Henrik Molin, VD och medgrundare till Physitrack. Varsågod Henrik, scenen är din. Tack så mycket Hugo, men sån introduktion så kan ju absolut ingenting gå fel. Alltså. Så det är skönt och tack för att jag fick vara med här sist. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge när det är jag som ska prata, låter det som. Så jättekul. Jag är då VD och grundare av Physitrack och jag kommer ta er igenom lite grann av historien omkring vårt bolag då, så att jag berättar lite om vad vi har för oss, varför vi gör det, hur marknaden ser ut, hur vi tjänar våra pengar och kan ge en liten hint om varför det här är ett bra investerarcase. Vi är ju noterade på Nasdaq First North, ticker PTRK och det har varit en väldigt bra resa för oss som företag att vara börsnoterade överhuvudtaget och det tycker jag är något som har varit väldigt viktigt för oss och jag är tacksam för alla investerare som lyssnar att de har varit med på den här resan med oss och att de är med på det vi ska göra i framtiden. Det finns väldigt mycket spännande grejer som vi gör och kommer att göra här framöver. Så att nu tar vi och sätter igång tycker jag. Och bara för att ge en liten översikt. Vi är ett SaaS-bolag, det vill säga vi säljer mjukvara, vi säljer till företag, vilket gör oss till B2B som det som fint heter. Tittar man på det här lilla pie-diagrammet där i mitten så kan man se att vi har 2 affärsområden. Dels är det någonting som vi kallar för life care till vänster, 75% av vårt företag. Och för övrigt, vi omsätter ungefär 120 miljoner kronor på årsbasis. Det är vår run rate med återkommande intäkter. Ungefär, avrundat 12,2 miljoner euro, så det kanske är lite mer idag. Men life care är ett segment där vi säljer teknologi till kunder som har företag eller det är publika eller offentlig sjukvård. Det är alltså vårdbolag, det är kliniker och sjukhus som köper vår teknologi för att hjälpa sina patienter att må bättre. Eller till och med hjälpa sina patienter så att de inte blir patienter. Så att man får dem att må bättre innan. Det vill säga man jobbar med prevention. Så att man försöker undvika återbesök till exempel om man genomgår rehabilitering. Vi är världsledande, jag ska prata mer om det. Vi är världsledande på den här typen av teknologi specifikt inom fysioterapi, alltså sjukgymnastik. Väldigt, väldigt spännande område för oss, växer väldigt starkt. Och vi tittar på höger sida så har vi ett affärsområde som heter Wellness. Det är då kan man säga företagshälsovård eller företagshälsa. Där säljer vi lösningar som är till den största delen digitaliserade. Så vi säljer då till företag så att de kan hjälpa sina anställda att må bättre och vara mer produktiva och göra mer bra grejer. I dagens miljö, det är väldigt stressigt där ute, det händer mycket grejer i omvärlden som kan vara jobbigt och det här är ett jättebra verktyg för företag att hjälpa sina anställda. Och det är väldigt, väldigt intressanta intäktsströmmar för oss. Och summa summarum för de här 2 olika ställena visar vi den miljön som vi är i. Det här är en väldigt bra miljö för oss. Det är en jobbig miljö för världen. Det är en stressig miljö för företag. Det är många som får skador, ortopediska skador och får ont i nackar och ryggar och såna grejer. Om man tittar på lifecare-sidan där vi har mycket att göra där. Det är en sån miljö där det händer mycket tråkiga saker. Och ja, kanske tyvärr då så är det en miljö som gynnar oss väldigt mycket. För vi gillar att hjälpa människor. Vi gillar att hjälpa företag, gillar att hjälpa anställda. Så det här är en väldigt, väldigt bra allvärldens investeringsstrategi om man tittar på PTRK-aktien i den här miljön som jag menar du har sett då på våra siffror. Vi är totalt globala. Så det här, jag är ju svensk och pratar svenska, men jag har medarbetare från 13-14 olika nationaliteter i teamet. Vi har exponering globalt. Vår plattform inom Lifecare finns på 15 språk. Så att det är verkligen en global strategi. Det är en väl diversifierad portfölj med 10-tusentals kunder inom Lifecare som köper vår teknologi. Och det gör att vi inte är speciellt sårbara vad gäller då
intäkter så tappar man en kund, vilket är väldigt tråkigt, så är inte det någonting som slår speciellt mycket på våra intäkter. Så väl diversifierat. Jag kommer in lite mer på hur vi prissätter och så vidare. Men totalt globalt för övrigt. Så det är ett fint ställe att vara på. Det här kommer från vår senaste kvartalsrapport, Q2-rapporten. Vi har alltså varit noterat nu sedan 21 juni 2021. Vi har rapporterat nu 6 gånger i marknaden. Vi har aldrig missat en prognos. Peppa tar inte det, som du säger, vad gäller vår tillväxt. Vi har tillväxtmål om 30% om året och det har vi hållit gång på gång. Så att det har varit väldigt trevligt och stabilt. Tittar man på lönsamhet så har vi ett uttalat lönsamhetsmål om på lite längre sikt 40-45%. Och det har vi sagt att vi vill ha 2-3 år på oss att uppnå. Historiskt sett så har vi legat högre än det också, så det är ingenting som är främmande för oss. Och vi har så investerat ganska stort då inom wellness och det har gjort att våra marginaler är något lägre. Nu ligger vi på runt 30%. Vilket är då i linje med vad vi har planerat. Så att, tittar man då framåt lite grann och lägger 30% tillväxt på den årsomsättning som vi har, så ser man då inom 4-5 år så är det här bara på en organisk nivå en väldigt intressant investering. Jag kommer att komma tillbaka lite mer på det här med lönsamhet. Lönsamhet är väldigt viktigt för oss. Det är ingenting som är nytt. Det är ingenting som vi har uppfunnit bara för att den här miljön som vi är i idag dikterar att för att du ska ses som ett intressant investeringscase så måste du ha lönsamhet. Det är ingenting som vi har uppfunnit bara för att det råkar vara så att det är tongångarna i dagens marknad. Så här har det alltid varit hos oss. Vi har alltid sett till att vi har haft tillväxt med lönsamhet. För när du sätter upp ett bolag som jag gjorde då med min kompis Nathan Scorcho, 2012 började vi och vi lånade ut våra egna pengar. Vi tog pengar från våra vänner och våra familjer och satte upp den här businessen. Då finns det liksom en annan möjlighet att göra det här om man inte vill resa venturepengar, vilket inte vi ville göra. Det var inte så många som var intresserade av oss när det begav sig. De tyckte att det här med virtuell fysioterapi, det var inte så jättespännande. Digital hälsa var lite småsegt 2012-2013. Så att är det på det sättet, då måste man växa med lönsamhet. Och det har vi gjort redan från början. Det är jättedjupt i vårt DNA. Och det är absolut ingenting som vi har kommit på nu de senaste månaderna. Att fan, vi måste ju ställa om businessen här nu så att vi tjänar pengar. Utan så här har det alltid varit. Så att det är en liten illustration över hur det har gått för oss historiskt sett. Och det här är då organisk tillväxt ända till 2021 där vi startade ett förvärvsprogram. Och vi började med att förvärva vår största konkurrent och sen så diversifierade vi businessen och gick in i wellness. Men fram till dess, det är det här organisk tillväxt. Vi kan det här med att växa ett bolag med våra egna människor och med våra egna investeringar och tillgångar. Och vi vet hur vi gör det lönsamt. Och det är en jätteviktig del med hur vi driver vår business. Både den businessen som vi grundade då 2012 som Apple var med och backade i termer av hur vi designade den och hur vi arkitekterade den från början. Och kunna lägga organisk tillväxt på någonting sånt, jätteviktigt. Men vi har gjort samma grej med vårt förvärvsprogram. Så de bolag som vi har förvärvat och som vi utvecklar, det är jätteviktigt att man har en väldigt stabil, fin organisk tillväxt när vi köper bolag. Vi har ett jättefint track record i den förvärvsportföljen där de flesta bolag som vi har förvärvat har gått väldigt, väldigt bra organiskt efter att vi har förvärvat dem. Vi har haft en stark integration, vi har en jättefin kultur på Physitrack som gör det möjligt då att fortsätta vara en entreprenör som de här bolagen var när vi förvärvade dem. Fortsätta vara en entreprenör men i kontexten av ett bolag som förstår sig på entreprenörer och är väldigt duktiga på att samarbeta och få saker och ting växa som ett team. Så att det är lite av bakgrunden till oss och lite av vår DNA. Jag ska snabbt berätta lite grann om produkterna inom de här 2 olika segmenten. Och jag ska börja med Lifecare. Så Lifecare, som jag sa i introduktionen, det är produkter som vi sätter i händerna till vårdgivare så att de kan hjälpa sina patienter att må bättre, snabbare. De kanske, inom privat sjukvård så kanske måste vara mer konkurrenskraftig och då digitala hälsoprodukter kan hjälpa en privat klinik att vara mer konkurrenskraftiga. Och det finns också möjlighet att diversifiera sitt vårdutövande
genom att använda vår telemedicinteknik till exempel som blev enormt stor under pandemin. Vi var bland de första som hade telemedicinteknik tillgänglig som funkar över fysioterapi. En av anledningarna till att vi blev väldigt stora ganska snabbt där 2020. Men som sagt, det är en diversifierad lösning som är inlagd i en fint designad plattform som Apple hjälpte oss med under 2019. Och vi har några olika produkter där som ni nu tittar på inom produktområdet Life Care. Och allting är på prenumerationsbasis. Och det beror lite på om man är en liten klinik och en liten spelare, då kanske man börjar med att köpa vår programvara som bara har att göra med övningar på recept. Det vill säga grejer som man ska göra mellan sina besök hos fysioterapeuten eller kiropraktorn eller hos neurologen. Så att det är många som börjar där. En prenumerationsavgift som börjar på runt 100 svenska kronor i månaden. Och den kan vara lite högre beroende på var det nu är någonstans i världen. Vi justerar ungefär som ett Big Mac-index, så har vi ungefär ett priskänslighetsindex då för våra produkter där. Så att det är många som börjar där. Är det en större firma inom Enterprise, då kan du köpa mer grejer som du kan hjälpa dig med att föra statistik på hur det ser ut i din rehabiliteringsvärld. Många länder där man kan få mer betalt av ett publikt eller ett offentligt sjukvårdssystem om man för statistik och rapporterar till sitt sjukvårdssystem som Medicare och Medicaid i USA till exempel. Vi har som sagt telemedicin där, det fjärde boxen från vänster eller andra från höger som då man kan få till ytterligare en prenumerationsavgift. Och tittar man på längst till vänster, väldigt intressant, i den här miljön när folk har blivit väldigt sofistikerade vad gäller digital teknologi, då har vi möjlighet att sälja sådana här white label-produkter så att man kan skapa sitt eget ekosystem eller sin egen digitala identitet. Och det där har blivit en jättestor grej för oss. Vi var ganska tidiga med det där. 2016 började vi med att ge sådana här white label-lösningar till större kunder. Nu är det här någonting som har blivit väldigt vanligt även bland mindre kunder. Så att det här har varit nästan en homerun för oss med att sälja de här white label-lösningarna. Och det är någonting som gör då att vi har en mer diversifierad intäktsportfölj. Så att vi står och faller inte bara med tillväxten på vårt ekosystem vad det gäller antal användare, utan vi har alltså en möjlighet att sälja mer produkter till samma kunder och till nya kunder för att hjälpa dem att nå sina mål. Så det är Life Care lite grann. Det här är en översikt över resan. Jag ska gå igenom det här väldigt snabbt. Tittade på andra maskinen där uppe från vänster, så en dator, det är en bild på mig och min medgrundare där vi sitter och kör telemedicin. Och då hade jag faktiskt klippt mig och hade ett jobb. Men i vilket fall, resan börjar oftast hos en fysioterapeut face to face, men den kan också börja via telemedicin som vi visar där. Och som ni kanske vet, om det är någon som har gjort fysioterapi eller varit hos kiropraktorn, då finns det grejer som man ska göra hemma mellan de här besöken för att man ska må bättre och man ska ta hand om sig själv lite grann. Så vi är experter på det. Vi har världens största bibliotek av kliniska övningar, 15 000 övningar som patienter kan få av sin fysioterapeut för att just göra de här grejerna mellan övningar. Så oftast där resan börjar, man får sina grejer, sina övningar på sin dator eller sin telefon eller sin padda och du har påminnelser och du kan gå in och köra chatt och video med din fysioterapeut om du har det påslaget, och fysioterapeuten kan få data så de kan förstå vad det är som händer om de har den tjänsten påkopplad. Uppe till vänster där så har du det här med white label-lösningarna som har blivit väldigt vanligt nu. Vi säljer väldigt mycket av den produkten. Det är väldigt spännande att vara med där. Och som sagt, hela den här resan väldigt sömlös, väldigt snyggt designat och arkitekterat, och det är därför den är faktiskt världsledande inom det här segmentet. Tittar man på den andra delen av vår verksamhet och det här med wellness. Vi började att jobba med wellness 2021 när vi startade vårt förvärvsprogram. För vi insåg att vi var väldigt duktiga och är väldigt duktiga på det här med life care, sätta verktyg i händerna på vårdgivare. Men vi insåg, kan vi sätta så här väldigt kraftfulla verktyg i händerna på företag så att de kan hjälpa sina anställda, ja, då kan vi åstadkomma väldigt mycket mer genom att nå och göra förbättringar hos individer där ute i världen. Och man kan nå dem på ett positivt sätt och inte bara genom rehabilitering. Och dessutom naturligtvis, och det var inte helt, jag ska inte sticka under stol med att det här var väldigt intressant, det är en väldigt mycket större total adresserbar marknad om man jobbar direkt mot företag så att de kan hjälpa sina anställda. Så att det här är en väldigt värdefull marknad, det är väldigt stor.
tittar man på det globalt sett så har vi såna här jättestora siffror. Vi är idag verksamma med wellness i England, Norden och Tyskland. Och det är början på resan där mot att ta en större del av den här stora adresserbara marknadskakan. Så att det var mycket av det som låg bakom våra beslut där. Hjärtat i den här wellness-strategin är Champion Health, som plattformen heter. Det här är i mina ögon en världsledande teknologi. Den har kallats för Netflix of Wellbeing. Den baserar sig på att du har algoritmer som förstås på de anställda. Du svarar på frågeformulär och baserat på vad du har svarat och hur du mår så får du olika grejer som du kan utbilda dig på, som du kan ta del av för att öka ditt välmående. Så att det kan vara grejer som jobbar med din stress, din diet, din fysiska hälsa och även då, som jag ska berätta om lite mer i kommande slides här, en möjlighet faktiskt att prata med människor. Professionella människor som sitter bakom den här teknologin. Så det är inte bara en sån här plattform med automatiserad teknologi som sitter och spottar ut grejer som man ska göra, utan du har alltså en möjlighet att få hjälp och vård i den här teknologin baserat då på vad du har svarat med algoritmer och så vidare. Det som är spännande är också längst till höger, det är att du har ett databibliotek som är med i den här tjänsten. Som du som anställd kan vara med och titta på, men också som ditt företag kan ta del av på anonymiserad basis för att förstå sig på vad det är som händer i ett företag. Så för mig som företagsledare, vi har över 100 människor att anställa, det är jättesvårt för mig att förstå mig på hur folk mår och vad man måste prioritera och hur man kan hjälpa till. Men med Champion Health så blir det mycket enklare för mig att förstå det så att man kan gå in och verka och fixa grejer som kanske är fel och motivera folk. Och nu i sådana här stressiga tider, då är det många företag som kanske känner att men vi kanske betalar våra anställda mer pengar då, så kanske de mår bättre. Det är finansiell stress, högre räntor, deras huslån har blivit dyrare, det är inflation och då kan vi hjälpa dem genom att betala mer pengar. Tittar man på en massa olika studier som har gjorts så hjälper inte det speciellt mycket. Det som hjälper det är alltså mjukvara och initiativ som kan hjälpa folk långsiktigt och på ett smart sätt. Och det är en väldigt bra timing för det här. Och jag skulle säga för mig som företagsledare är ett perfekt verktyg för vad jag behöver just nu med en stressad personal på grund av makromiljön. Så som jag indikerade det här är en holistisk wellness-strategi. Vilket innebär att den kombinerar det här med teknologi, algoritmer, Netflix och wellbeing, grejer som du behöver titta på, data så du förstår dig själv, data så att ditt företag kan förstå alla dina anställda. Men det som är viktigt är att du har människor som du kan få hjälp av i systemet så att det inte bara är liksom bits och bytes och appar och grejer som du ska titta på och dela med. Men det har vi ju ganska mycket av. Det som gör det här unikt, du har alltså en möjlighet att få hjälp och få intervention. Och vi har alltså satt upp det här i ett holistiskt ekosystem som kallas för Access-ekosystemet. Och över tid så kommer vi se mer av det här. Att man kommer alltså kunna få mer hjälp. Och det kommer vara helt sömlöst inom det här. Att man över tid, just nu så har vi fysioterapi, vi håller på att koppla upp hjälp för mental hälsa via coachning, både via chatt och det kommer då via telemedicinteknologi som vi då lägligt har utvecklat själva då för Lifecare-sidan. Över tiden så är det här någonting som kan vara ett alternativ för en privat sjukvårdsförsäkring, som en sjukvårdsförsäkring light, utan då baksmällan som kommer genom att jobba med ett försäkringsbolag. Så det här är liksom den mer långsiktiga strategin för Champion Health och allt vi har. Så det här tycker jag är jättespännande. Vi har lanserat tillgång till fysioterapi. Så vi har ju närläget nog en vårdgivarbusiness integrerad i Physitrack-gruppen i Access-ekosystemet. Så det här lanserades i juni. Jättespännande att jobba så här därför att du har alltså möjlighet att hjälpa folk som har ont på lite olika ställen och på grund av stress eller att de sitter fel. Och nu kan så det här är väldigt bra timing på. Och det som kommer härnäst är alltså mental hälsa inom det. Så det är en väldigt kraftfull lösning. Så att jag kommer till slutet här på min lilla presentation. Bara för att berätta lite grann om vad vi ser. Och jag har indikerat det här nu lite grann
att vi är en väldigt intressant makromiljö för Physitrack-gruppen, för Champion Health, för det här som vi gör. Därför att vi tar hand om folk som inte mår bra. Och det är vår mission. Vi vill att folks globala välmående ska bli bättre tack vare det vi gör. Och det här är precis den miljön som vi ska vara i för att få det att funka. Och det ser vi också i våra siffror, och det ser man då hur vi har rapporterat och vad vi har för tillförsikt för framtiden. Så tittar man här till vänster, du har då, där vi pratar om i makromiljön, du har generellt en digitaliseringstrend som fortsätter. Det var ingenting som var tillfälligt vad gäller pandemin. Vissa grejer har funkat, andra grejer har inte funkat, men långsiktigt för ett företag som Physitrack och för Champion Health är det här någonting som är verkligen i framkanten för digitalisering inom väldigt viktiga segment. Det här kommer att fortsätta, så vi har mycket medvind och makromässigt. Tittar vi i mitten, organisk tillväxt, superviktigt. Vi tittar på hur vi får företag att växa inom vår grupp, hur vi kan hjälpa våra kunder att lyckas och fortsätta att penetrera de här väldigt intressanta marknaderna. Det här är vad vi gör. Vi jobbar med organisk tillväxt. Vi jobbar med att sälja och affärsutveckla och göra bra grejer med jättestarka produkter. Det kommer fortsätta och det är verkligen i hjärtat av vad vi gör. M&A-sidan där till höger, vi har väldigt framgångsrikt förvärvat ett antal bolag. Vi har haft 6 transaktioner i M&A-programmet sen vi började. 5 av de bolagen har varit homeruns. Tittar ni i kvartalsrapporten så kan ni se siffrorna. Det senaste bolaget vi köpte var Champion Health, alltså den plattformen. De har alltså en tillväxttakt som är de har ju redan växt nästan 100% sedan vi har stängt förvärvet. Tittar man på vårt tyska förvärv, så att vi har så etablering i Tyskland för wellness. De har på årsbasis på 1 år tillbaka växt med 1200%. Och sen vi förvärvar dem, så har de växt med flera 100%. Så det här då, vi är ganska duktiga på att göra transaktioner, hitta bra bolag, hitta bra entreprenörer som driver bra bolag, tajma det på ett bra sätt vad gäller makromiljön, också vad gäller mikromiljön, vad gäller vad de har i sin portfölj och hur de gör saker och ting. Så M&A har funkat väldigt bra för oss. Det är ingen buy and hold, det är en buy and build. Och det är något som vi kommer fortsätta med. Just nu i det här marknadsklimatet där vi är skakigt. Det har vi sett i vår aktiekurs också. Vi har väl kanske inte den valutan som vi skulle vilja ha för att kunna fortsätta göra bra M&A-transaktioner. Så att, nu handlar det mycket om att fokusera på att driva organisk tillväxt. Men man ska aldrig säga aldrig. Det kommer väldigt många intressanta bolag som vi tittar på. Och det är både noterat och onoterat. Så det finns mycket spännande grejer att göra. Så har vi lite vind i seglen vad gäller värderingsmässigt för PTRK-aktien. Ja, då finns det säkert en del spännande grejer som vi skulle kunna hitta på framöver. Så var det. Jag har pratat om våra finansiella mål på den första slidesen, men det kan vara vettigt att prata om det snabbt. 30% top line growth, det är organiskt. Lägg M&A-tillväxt ovanpå det, så det är väldigt fina siffror när man får det att funka, vilket jag har sett historiskt. 6 rapporter ute offentligt sedan vi noterades, så att vi håller vad vi lovar. Tittar du på mitten där, 40-45% i vinstmarginal på EBITDA-nivå. Det här är något som historiskt sett är faktiskt i lägre skolan, så vi har faktiskt skakat in högre än så. Just nu så tycker vi att det här är ett bra klimat att ligga någonstans runt 30. Så närmaste tror jag, ett par åren så tror jag att vi kommer ligga där mellan 30 och 40% någon gång. Därför att det finns så mycket gynnsamma grejer att investera i. Och då gäller det att man ska inte hålla tillbaka för mycket. Man kan inte svälta sig till tillväxt. Men långsiktiga marginalmålen ligger där 40-45%. Och det har vi slagit med råge historiskt sett. Och det är ingenting som vi har planerat att ändra på. Och gör vi det här rätt så då finns det utrymme för att göra utdelningar i framtiden. Kanske inte närmaste 2-3 åren, men definitivt långsiktigt. Och jag då som är den största aktieägare i Physitrack med 24,7% av kapitalet, det här tycker jag är väldigt viktigt för mig. Att jag får en avkastning på den risk som jag har tagit genom att investera i mitt eget bolag. Och det är precis samma sätt för alla andra som tittar på våra aktier, att de känner att ni är i samma båt som jag med vad gäller att det finns en potential för att få utdelningar och distribution i framtiden. Så det är Physitrack och gruppen i ett nötskal. Då lämnar jag med varm hand över till Hugo om han har några frågor som han vill ställa till mig. Tack för en jättebra presentation, Henrik.
Och jag tänker att jag tar vid där du nämnde på slutet med era förvärv och, så vidare, och den biten. För att nu ska ni börja jobba med organisk tillväxt. Innebär det att ni tar förvärven och sen så utnyttjar ni synergierna emellan dem? Eller låter ni bolagen operera väldigt mycket på på egen hand så att säga? Ja, jag tyckte du sa nu ska ni börja jobba med organisk tillväxt. Så att, då tycker rektorn då, som var med på föreläsningen som jag gjorde, så att vi har alltid jobbat med organisk tillväxt. Superviktigt. Det är vår kärnkompetens. Så att man kan säga det har alltid varit planen för M&A-programmen. Alltså att man förvärvar och förädlar, förvärvar och växer. Och det jobbet det börjar egentligen redan innan förvärvet är klart. För att vi går ju alltså in och analyserar målbolaget, vi analyserar och jobbar med entreprenörerna och hittar liksom vägen framåt. Redan på idéstadiet, när man börjar titta på vad ska vi göra tillsammans när vi jobbar ihop. Och då var det frågan om hur ser det ut då? Ja, man kan titta på produktsynergier. Vi är väldigt starka på teknologi på Lifecare till exempel. Där finns det möjlighet att få saker och ting att funka lite bättre, vara lite snabbare, lite billigare. Det finns väldigt mycket att göra där som driver intäkter och som reducerar kostnader. Så det är väldigt viktigt. Sälj. Vi har en jättestark säljkultur. Affärsutvecklingskulturen på Physitrack är ju oöverträffad vad gäller vad vi har gjort med väldigt små medel och väldigt små team. Så där ser man ju väldigt mycket fina synergier på den sidan och man jobbar ihop som ett team. Så att vi vill att de ska känna sig självständiga och känna att de är fortfarande entreprenörer, men att de får hjälp av storebrorsan eller de får hjälp av gruppen med vad de behöver. Det kan vara verktyg, det kan vara folk, det kan vara vår teknologi eller vad det kan vara. Så det är som man säger, de fortsätter vara entreprenörer men inom en entreprenöriell grupp. Och sen då mellan de här förvärven, för vi håller på att sätta ihop vi har redan satt ihop en produktportfölj, men vi vill att produktportföljen för wellness ska vara samma oavsett vilken geografi de är i. Så vi vill att det ska se likadant ut i England, Norden och i Tyskland. Och det innebär då att man tittar på de här förvärven så kan vi se att vi förvärvar då intellectual property eller IP som var lite annorlunda för de här olika bolagen. De är bra på lite olika grejer. Och det som är så spännande när man sätter ihop det där i ett ekosystem, access-ekosystemet som vi kallar det, och lägger då på en väldigt fin teknologi ovanpå som är champion hands, då tar du liksom det bästa från de bästa. Och tror jag skojat om det tidigare, men det är som att ha ett gäng superhjältar som jobbar i samma team. Så att du har Batman och Superman och The Flash och Hulken liksom, som samarbetar för att skapa olika grejer. Men som entreprenörer inom samma grupp. Så det är vår formel för att få organisk tillväxt och gå som det går. Och titta återigen på kvartalsrapporten från Q2. Titta på tillväxtsiffrorna för de flesta av de här bolagen, så det är väldigt, väldigt höga tillväxtsiffror. Och det är ganska ovanligt att man kan få en sån acceleration så snabbt efter att ett förvärv är avklarat. För oftast när du gör ett förvärv så tycker de entreprenörer som säljer bolaget att då ska man gå och sitta på beachen lite grann och njuta lite grann av att man har kanske fått lite pengar och att livet förändras lite grann. Ska ha det lite skönt i vår värld. Då är det precis tvärtom. Det är som att det är ingen beach utan då börjar man pitcha rejält. Och det ser vi också i siffrorna att det är den formen som funkar. Vi har väl egentligen bara ett undantag till det där vi hade kanske lite grejer som inte funkar i produktportföljen lokalt. Men överhuvudtaget jättefina siffror på allt som är förvärvat och det är exceptionellt tycker jag. Långt svar, förlåt. Nej, men det är spännande så att det pratar på. Och jag tänker, du sa det här att ni lyckas behålla den entreprenöriella andan hos era förvärv. Hur lyckas ni med det och hur har ni liksom lyckats att accelerera tillväxten hos förvärven?
Så det är två grejer där inom att behålla den entreprenöriella andan. Så nummer ett, som jag sa, vi är ju entreprenörer. Vi är ju inte private equity fondförvaltare. Det är inget fel på dem, men de är ju fondförvaltare. Så det är väldigt sällan som du har entreprenörer som kommer och driver sådana grejer. Ofta så är det väldigt framgångsrika entreprenörer som har tjänat väldigt mycket pengar som stoppar in det i en sån fond, och så kanske du har en liten sån känsla av att det är entreprenöriellt. Men oftast de ursprungsentreprenörerna är ju inte inblandade i fondförvaltarjobbet när en sån fond har blivit lite större. I vårt sammanhang så jag är inblandad varje dag med våra förvärv och de entreprenörer, de teamen. Och varje förvärv som vi gör, jag är inblandad i varenda transaktion. Det är jag som lär känna alla personligen och ser liksom, delar vi liksom någon DNA-stäng någonstans, att vi har liksom samma filosofi, samma sätt att se på hur man ska få ett bolag att växa och hur man ska få det här att funka. Det är superviktigt. Sen kan jag säga, nummer 2, entreprenörer som jobbar tillsammans har skapat väldigt intressanta effekter. Och jag säger så här, att vara entreprenör är bland det ensammaste jobb som du någonsin kan ha. Det är skitjobbigt att bygga ett bolag från ingenting och få det att bli någonting. Och sen göra det från någonting till någonting större. Du är oftast ensam med dina beslut. Det kan vara så att du har en medgrundare, men du har oftast en väldigt liten grupp med människor som du kan bolla idéer med och bli inspirerad av. Och det är väldigt ofta som man känner liksom att jag är rätt eller jag är fel nu här. Stoppar du in väldigt framgångsrika entreprenörer i sina arbetsgrupper där de får jobba med varandra, då slår det liksom gnistor om många av de här. Det är någonting som var intressant. Och det var ingen sån, jag hade väl kanske inte direkt det som strategi från början, med att nu ska vi liksom stoppa entreprenörer i samma grupp och få någon typ av inkubatorkänsla kring det hela. Men effekten av att man har väldigt duktiga, högpresterande entreprenörer som samarbetar omkring samma produktportfölj gör att det är en väldigt dynamisk miljö. Och jag tror att de här entreprenörerna tycker att det är skitkul att äntligen inte vara ensamma i vad de gör. De har andra smarta människor att göra grejer med. Och den sista delen av den frågan var så här, synergier och grejer. Mycket av det kommer naturligt. Så har du smarta grejer, smarta entreprenörer som driver egna bolag. Och vi gillar ju bootstrap-mentaliteten. Så vi gillar ju företag som har byggt bolag precis som vi. Det är lättare för oss att förstå oss på bolag som är lite som oss själva. Och så har du den mentaliteten så är det ganska lätt för att hitta de här synergierna. För ofta så kommer entreprenörerna med idéer själva. Så men du, vänta nu har vi dubbla resurser här på det här. Så då kanske vi kan skära här och då kan vi ta de pengar som frigörs kan vi investera i någonting annat så vi kan åstadkomma tillväxt. Så mycket av det kommer liksom helt organiskt. Sen så har ju vi varit, när vi tittade på vår konkurrent Physiotool, så det var ju ganska naturligt. Vi har ju 2 plattformar som till stora delar tillhandahåller samma tjänst för grundutförandet. Då är det ännu lättare att hitta synergier. Det är bara att titta så, man behöver inte dubbla server, behöver inte dubbla utvecklingsteam, man behöver inte ha dubbel uppsättning av kreatörer på plattformen och så vidare. Så där hittade vi väldigt, väldigt mycket lönsamhet väldigt snabbt med Physiotools. Plus då att tillväxten, vi vände ju Physiotools för vi såg att det fanns, den var underprissatt, den plattformen då till exempel. Så men så sagt, jag kan prata en hel dag om det här, men det finns så enormt mycket dynamik om man spelar ett M&A-program på rätt sätt, vilket jag tycker de jättesmarta människorna som jag har runt omkring mig har gjort på ett väldigt, väldigt fint sätt. Verkligen, det har ju gått jättebra. Jag tänker att vi spinner vidare på det här med team och ni har ju fortsatt att utvidga teamet. Bland annat då så har ni ju rekryterat en utvecklare för att bygga upp ett internt utvecklingsteam. Är det utveckling av mjukvara och sånt som är det viktiga för er fortsatta tillväxt? Eller vad ser du är det viktiga för er fortsatta tillväxt så att säga? Så just om den här rekryteringen, så vi har ju alltså haft en historia att vi har outsourcat mycket av kodning. Så att vi har haft produktutveckling in-house.
men framförallt fokuserat på arkitektur och på design och ingenjörskonst. Så att säga. Kodning är någonting som vi har sett som egentligen en råvara under lång tid. Så att vi har alltså haft en hybridmodell där man har gjort en del in-house och mycket outsourced. Så att det vi gjorde nu här tidigare år, det var att lyfta in hela kodningsprocessen internt. Så att bara förklara och göra det. Framtiden för ett mjukvarubolag är alltid inom produktutveckling. Ett framgångsrikt SaaS-bolag kan aldrig sitta och tjuvsova, och för att du måste alltid vara en innovatör. Du måste alltid hitta nya grejer, du måste hitta nya idéer för att förädla vad du har. Takten på din förädling kanske är lägre i ett senare skede i din livscykel, därför att du har en mogen teknologi och du behöver har en product market fit som funkar. Då behöver du inte göra så här extremt mycket grejer, inte alls lika mycket som du gör i början då, när du ska försöka hitta rätt och kommersiellt. Men du måste alltid förnya dig. Du måste alltid liksom sparka dig själv och försöka hitta vad som potentiellt är fel, eller vad du kan göra bättre, eller vad branschen är om ett par år. Så du måste alltid leda av produktutveckling. Och den produktutvecklingen också kan ju diversifiera intäktsströmmarna som vi har gjort. Så mycket av produktutvecklingen vi gjorde efter, säg 5 år efter vi började, den baserades på att göra mer för Enterprise och hitta produkter som kunde göra mer för våra kunder och som hade större intäktspotential. Så att det är också en innovation. Så att det är mycket som liksom går tillbaka till grund och botten med produkten. Och sen så har du ju naturligtvis duktiga säljare och affärsutvecklare, och det är en del av liksom förklaringsfaktorerna här. Men det måste börja med en bra produkt. Så att, och det tycker jag vi är ganska duktiga på. Ja, och jag tänker att jag spinner tillbaka på det som du egentligen nämnde under presentationen. Att det är en väldigt osäker världsekonomi just nu med många bolag som vill göra besparingar. Ser ni några bortfall från kunder, eller ser ni någon svårare att sälja och hitta nya kunder? Eller hur ser ni på säljprocessen nu mot kunderna? Så vi ser ju en starkare marknad för oss. Så det är väldigt intressant. För att världen är ju under mycket press och stress och företag måste lösa det här problemet med välmående. Och någonting som är intressant, om 2 dagar så är det National Suicide Prevention Day i England. Champion Health är väldigt aktiva inom det. Det är ett område som är väldigt, alltså det är ett väldigt besvärligt ställe. 1 av 12 personer i ditt team funderar på att ta livet av sig, till exempel. Så det här är någonting som är jätteviktigt att jobba med just nu. Och vi råkar ju ha produkter som är baserade på att göra sådana här grejer. Och det är därför som vi ser en så pass stark utveckling hos Champion Health till exempel. Så det är vår makromiljö. Även om det kanske inte är de grundläggande grejerna kanske inte är superpositiva. Och det är mycket som vi läser då under Champion Health som är rätt läskigt att läsa om. Men det känns jättebra att vi kan vara med och hjälpa till. Tittar man på rehab, så där har du ett uppdämt behov av alltså operationer och kirurgi och sådana grejer. Och det är någonting som driver investeringar i vår plattform. Och för att sluta med, vi har alltså pricing power som det nu heter, som är väldigt viktigt. Vi har ju alltså haft en artificiell låg prissättning på våra produkter inom life care. Och där har vi alltså positivt prismomentum som är väldigt viktigt. Och vi är en prioriterad investering därför att vi är verkligen i hjärtat av det här med rehab för patienter. Så att vi är, det här är nog den, efter pandemin, då hade den mest intressanta makromiljön som vi har varit i. Så att intäktsmässigt är det väldigt, väldigt intressant. Och jag har en förmåga då, tycker jag, eftersom vi har en väldigt optimerad kostnadsstruktur, så har vi en förmåga att ha alltså överlevnad vad gäller marginaler i den här miljön också. För att vi är inte så speciellt utsatta för inflation med hur vi har byggt upp vår verksamhet. Så att summa summarum så är vi i ett väldigt, väldigt starkt läge hos Distritrack. Väldigt kul att höra. Tråkigt på kanske att det var ett osäkert omvärld, men väldigt intressant att höra att det
faktiskt kan gynna er och att ni ser väldigt positivt på framtiden. Tiden springer tyvärr iväg, så att det här var sista frågan för mig. Jag får tacka så jättemycket för alla som har tittat. Och har ni några ytterligare frågor så är ni varmt välkomna att höra av er till mig på hugo.lijo@penser.se. Tack för att ni har tittat allihopa.